Då hälsar vi hjärtligt välkomna till upptaktsträffen inför Allsvenskan 20 23 som går av stapeln här på Quality Hotel, tror jag att det heter. Hotellet vid Friends Arena, bortasektionen. tatteriet. Ja, givetvis ute i, i Solna. Så att jag har bara fem minuters promenad hem sen efter det här. Eh, en upptaktsträff som har pågått sen i förmiddags. Marcus Tapper, du och jag var inne och eh, lyssnade precis på en taktisk analys med eh, bland, annat, eh, bland andra förbundskapten mm. Janne Andersson. Ja, Jens Fjällström och Henrik Rydström. Det var kul när Jens Fjällström sa eh, vissa spelare spelar ju väldigt progressiv och rolig fotboll. Och så tog han lite på Henrik Rydström och undvek Janne <laughs> på ett ja. härligt sätt. Det var, det var, det var en markering. Ja, då. det var en konstig markering nästan. Men det har väl det har varit trevligt. Och sen har det ju varit sådana eh, mediatippar och alla lag skickar upp tränare och en spelare på scen och lite sådär. Så att, eh, det har varit en härlig dag än så länge. Tycker jag. Ja, men så är det. Eh, och vi ska här i den här lilla portabla studion som eh, den käre Kalle Nilsson har riggat upp i morse få in en representant, ibland två, från varje allsvensk klubb. Oftast eh, spelare som kommer komma in till oss här. Där vi, eh, vi ska väl säga det, så att, så att de som tittar vet att det är, det är ett pressat schema. Jag tror att Karin Frick, som programleder hela, hela skutan sa att det är typ 446 intervjuer inbokade. Så det är, vi har knappt tio minuter per gubbe, så att det kommer kanske inte bli de här djupdykningarna. Men eh, vi tänker ändå att vi ska få någon form av grepp kring helheten här inför allsvenskan. Kristoffer eh, Svanemar är på Maldiverna och har det bra, så att, eh, men i övrigt är hela ordinarie panelen här. Jag har hört att det regnar på Maldiverna nu. Ah, okay, okay, ja, Kul, tycker jag. Ah, det det, det förtjänar det, det är pikt, faktiskt. Uppfriskande, om inte annat. Ja, eh, innan första gästen kommer in, som är eh, landslagsmannen Samuel Gustafsson från Häcken så tänker jag att vi kan börja med att kanske ta ner ändå de två semifinalerna som spelades i, i helgen. Om vi börjar på lördagen, mjällby 1-0. Givet, givetvis komplett gåshud. Ah, det, alltså, här är det en rungande gåshud, liksom. mm, ja. det, det, det får vi väl ärliga med att Och säga. Det satte satt också tonen då för vad som ska hända i maj, va? Ja, ah, verkligen, verkligen. så. Ni, ni var snabba in och bokade något, någon form av gruppboende i Hjällvik. Ja, ah, hela Tuttosvenskan ska ju ner på finalen förutom du då. Ah, <laughs> Vilket, det kommer ju vara stort. ju. Men jag ska säga att jag, jag kände att när jag kollade den matchen att efter att de hade slagit ut Kalmar så hade jag en spaning i Tuttosvenskan att Mjällby nu är bättre än någonsin på vad vara Mjällby. Och gud vad man kände det mot Hammarby med. att... Mjällby är det optimala Mjällby nu. Alltså de är det bästa Mjällby i hela världen. Det perfekta Mjällby. Alltså, de, de kommer ju vara nästan omöjliga att slå där borta i år känns det ju som. Hörni ni, innan ni pratar mer Mjällby, för det får ni göra. Jag ska lämna, för jag ska agera grekisk inkastare. Kamaki här. Och det är här. Mitt första offer blir Samuel Gustafsson. Och det känns inte som det kommer bli ett möte fullt av kärlek. Så att jag tänker att jag kanske behöver plus fem minuter för att lösa råddet här ja, nu vi med Häcken. Om Samuel Gustafsson Fy kommer. fan alltså. Här kommer man upp till Solna och det första man gör är att får gå och fjäska med Häcken. Ja, så är det. Så, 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 är det. så, så kan livet vara. Josi ibland. Eh, ja. Du utöver att du såklart inte hyser några starka känslor för Hammarby så, mm. så var du ju och är såklart glad för, för Mjälbys skull. Vad tror du att det här gör ändå med med föreningen? Vad är det? Två veckor kvar till allsvenskan att ändå få den här enorma framgången som det gör. Ja, det är en historisk framgång om inte annat. Mjälby har ju fallit på målsnöret. Jag tror det är två gånger man har varit i semi. var väldigt nära att ta sig vidare och förlora mot Malmö på straffar under pandemiåret och så fick man stryk mot Helsingborg vid ett tillfälle tidigare. Ganska, ganska enkelt. Men det är en historisk framgång i det avseendet också. Liksom. Inte bara sportsligt utan vad det innebär för regionen, för Mjällbys verksamhet. Framförallt vad det betyder för Hasse Larsson. Det var ju mäktiga klipp som kom ut från omklädningsrummet med en tårögd Hasse som liksom... Det, han, han, det fanns liksom ingenting i hans kropp som ville att den dagen skulle ta slut utan det, den kunde ha pågått hur länge som helst och spelarna, vad det betydde för dem. Och det liksom, Jag tror inte att någon under några som helst omständigheter trodde att man skulle ha chansen att skicka ut Mjällby i Europa. Eh, oavsett om man är född och uppvuxen på, på Listerlandet eller i regionen eller om man är liksom helt ny och varit där i två veckor. Så att, men men just, just att det blir mot Hammarby på det sättet tror jag också gör väldigt mycket och framförallt nu när det blev lottningen. och kommer komma in på det strax, vad det innebär att spela på Strandvallen. Men att, att det blir hemma i både semi och final och att det kommer bli en sån här klassisk jag var där-match för så väldigt många. Det, det tror jag kommer bli någonting som man kommer prata om på Listerlandet väldigt, väldigt länge. Får man säga att det är ju en... var ju fint för att också att se, kanske bäst på plan, Lillbagarn Rosengren som vilken spelare det är. Så han är ju väldigt, väldigt bra och Men som vi snackat om Lite halvt våg, vågat hoppas på så börjar man ju redan se säsongens genombrott. Där. Alltså, jag tycker att han ser otrolig ut. Det gör han. Det, gör han. Och det är ju både Noah, och Noah Persson och Otto Rosengren som fick göra sina debuter förra året och kom in liksom i brist på egentligen alltså, dels egen talang såklart men också att Mjällby är i den situationen att de måste låta de här unga produkterna, eh, egna talangerna flyga eh, för att på sikt också kunna ta betalt för dem. Nu har man gjort det med Noah Persson. Man kommer ta Ganska bra betalt för Otto Rosengren. Om det fortsätter mm. som han gör. Och man bara jämför med hur han såg ut nu jämfört med kuppspelet förra året. Det är en helt annan naturlig pondus, en självsäkerhet. Liksom, så mycket som han har vuxit på det här året och fått den här ovärdeliga erfarenheten mm. som det har ändå betytt att både starta och, och hoppa in i, i allsvenskan mot, mot bra motstånd så kommer det finnas väldigt mycket mer att hämta av för Melby Tror ni, drar man för stora växlar av och av liksom Hammarbys kanske eventuella svagheter om man, om man liksom någonstans börjar driva tesen att det är den här typen av matcher och motstånd som Bayern kommer ha problem med i år. Mm. Gräs, lågt stående lag, fysiskt liksom matcha och till och med vara mm. starkare. Eller var det bara så där, det var en tillfällighet, det var en match av, av många, som, som liksom, ibland går det fel? Eller vad, vad tänker du kring det? Jag tycker man kan, börja, man kan börja försöka snickra på den slutsatsen i, i Hammarby, men man kan inte dra den än. För jag som sagt tror att den där matchen borta i Mjällby kommer vara väldigt, väldigt tuff för väldigt, väldigt många lag i år. Sen såklart klart man, man kan ju börja bygga den, men jag tror inte man kan dra den analysen bara, bara den här matchen. För, för det är inte Hammarby som åker dit. och och floppa bort det. Det är också Mjällby som gör det väldigt, väldigt, väldigt bra. Så att jag, jag skulle inte döma ut Hammarby på grund av det utan mer land i att det kommer vara en, en tuff match för alla. Och att såklart Hammarby, man kan ju se att ja, men de kanske kommer kunna ha sina problem där. Men jag, jag vill också ge, jag vill ge det till Mjällby mycket mer än att bara ta det från Hammarby om ni förstår. Vi mm. pratar alltid jag håller, jag om att håller med. Jag håller med. Det är lätt att hamna ja. i det, i det facket. Speciellt kanske Ja, men vi som håller på, på traditionellt alltså, storklubbar och som liksom ofta för spelet mot, mot den typen av motstånd. är så jävla lätt att bara så där. Ja, men Hammarby hade jävligt otur. Man vinner den här matchen 9 av tio gånger. Mm. Alltså den typen av retorik. Mm. Jag tycker att alltså, Jag såg inte hela matchen, men jag såg väl 80 av den och det är klart att Hammarby har ju. De har ett mål bortom som är omdiskuterat och, och tveksamt eh, och det finns mycket sånt. Men annars tycker jag att de har ganska god kontroll utifrån den matchbild som ju såklart mm båda lagen vet kommer vara och båda lagen är fine med. Precis. Är så... men, men har det inte varit en säsong där folk har älskat, inklusive oss, det här lägger jag på oss själva också, men folk har älskat att dra analysen till tiden att här, den här segern säger inte så mycket om det här laget för det andra laget är dåligt eller den här förlusten säger inte så mycket för att Häcken är så bra eller vad det nu är. Mm. Och jag tycker att man började se de tendenserna här också att så här är det en dålig match av Hammarby eller så är det inte det. Eller så säger det bara väldigt mycket om Mjällby att de går ut och gör det så stabilt. De kunde ha gjort ett mål till dem också. Alltså, så här, ja, och... jag, jag tycker vi ska vi ska passa oss för att fastna i, i Hammarby. Var dåliga analyser, tror jag. Jag tycker också att, eller innan vi knyter den säcken, att Mjelby i perioder, jag tycker framförallt innan målet, så är det väldigt tydligt att det är Mjölby som är det spelförande laget. De skapar chanser. De sätter press på Bayerns backlinje. Och Bayern såg inte skitbekväma ut i att jag ska inte säga att ligga lågt och försvara för det gjorde man mot AIK också i perioden. Men att det blev, att Mjällby gjorde det med sån frenesi, sån energi och sån målmedvetenhet. Jag tror väl mest att de kanske säga att okay, Mjällby kommer äga bollen i perioder men det kommer vara mycket handbollsanfall och sen får man se lite vad som händer. Men här var det, ju, det var raka vägen och första stolpen och pang på och på mål. Och Alexander Johansson som, som springer ihjäl sig och Adam Ståhl så att, för att inte tala om det. Liksom i, från wingback och upp i anfallet. och... och lägger ner den arbetsinsatsen som han gör. Men för att då återknyta, vad det är som gör Bayern dåligt är ju att Mjällby lyckas med eh, den kanske lite oväntade, eh, det oväntade greppet att låsa deras innermittfält så pass mycket som de gör. Tekkie som var Kanske planens bästa spelare mot AIK för Bayern. kommer inte alls till sin rätt. Eh, Nahir Besara, går, jag ska inte säga att han trampar vatten men han får inte den ytan och den tiden som han är van vid att få. Så att den här liksom, frimärkesgrejen från division 4 att man ska klistra sig och spela så pass hårt man-man som Mjällby gör. Det gör de, som du är inne på Tapper, på ett så otroligt effektivt Mjällby-sätt. Mm. Vilket gör det jobbigt för Bayern att, att ens komma till liksom, ordentliga lägen. Uh... Så är det. Vi, ska, vi ska gå in lite mer på, på den sista matchen då som spelades igår mellan BK Econ och Djurgården i och med att vi har Samuel på plats alldeles strax. Jag, bara, jag ska dra lite förutsättningar för er som tittar live. Det här kommer släppas som podd också efter. Men det är att Vi har alltså 10 minuter per lag här nu. Så det är 160 liksom skarpa, tajta minuter som, som gäller med Men vi har väl en spel. liten lucka där ja, vi vi har också? Har någon lucka. Där vi kanske kan prata mer om våra tankar om häcken och sådär också. Exakt. Äh, exakt. Men, men Det är, så det är liksom upplägget. att Vi kommer ha 10 minuter per lag som blir väldigt lagspecifikt mm. och, och lagfokuserat. Eh, nog om det, nu ska vi hälsa välkommen in till Samuel Gustafsson, nybliven eh, finalspelare för BK Häcken. Om vi börjar, eh, Samuel, i, i den änden. Eh, Gårdagens match var kort. Hur lyder din analys av den fina segern? Eh, nej, en tuff match. Absolut. Mot ett bra lag där vi ja, ändå är snäppet vassare, tycker jag. Det är väl fair att säga. Eh, och just att vi var vassa var väl Liksom, det blir väl eh, sammanfattningen att vi kanske inte spelade så bra som vi har gjort i alla matcher, men vi var väldigt vassa eh, ah, i och kring straffområdena och det är ju ofta som man vinner matcher. Jag tänker att du, du, du blev ju liksom gårdagens stora snackis på grund av strand, ja. strandvallen Ja, hur, hur har det landat hos dig? Att du, du sa att det var en pissarena eller vad det nu var och eh, Hasse Larsson gick ut och kallade dig för Slingel. Eh, hur, hur, var, hur var gårkvällen och eh, hur har det landat? Eh, nej, men Det blev ju lite fokus också med den tacklingen som, eh, som, eh, som blev från mig på kyller. så att Det var lite så... Eh, det blåste väl inte men det var lite uppmärksamhet. Sen den här Strandvallen-grejen var ju odiplomatiskt från min sida. Eh, så, men, eh, Ingen större grej. Ja, jag tänker just alltså, formuleringen odiplomatisk. Känns det liksom som att folk medvetet kanske läste in mer än vad du menade och att det är kanske lite att ah, folk ska, kanske ska slappna av några hekton när man, när man läser? Mm. Ja, man hoppas, ju, man hoppas ju på det. Men det är klart att jag får ju ta mitt ansvar i det hela också och uh, uttrycka mig mer uh, nyanserat. Eller inte, för då är du rätt forum. Det är, här är fritt fritt ja, här, här, ja, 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 ja. Men eh, Hur ser du annars att vi har, precis eh, när jag kommit ner från, från scen inne på i den stora salen där eh, det avslutades med Mediatipset eh, där alla journalister och experter och så vidare har fått tippa eh, den allsvenska tabellen. Där landar ni in på en andra plats och, och Både du och, och Per-Mathias pratade lite om det. att ni i år går in med en helt annan ändå, liksom, bild av BK och Häcken mot vad det har varit de senaste åren. Det finns en, en, en förväntan och ett tryck mm. på att ni ska leverera och vara i toppen. Vad, mm. det, vad tänker du kring det? Hur mycket förändrar det liksom, hur man hanterar det som spelare? Nej, det förändrar väl inte så jättemycket för mig personligen. Så. Alltså, klubben är ju lite i en ny sits och laget också med fjolårets framgångar. Samtidigt så är ju det också rimligt då att man blir tippad i toppen när vi när vi var så bra som vi var i fjol och fått behålla stora delar av våran spelartrupp och, eh, och våran ledarstab. Så att det finns ju mycket som talar för att vi ska bli ännu bättre. Eller det är ju det jag hoppas på i alla fall. Eh, och då kommer vi ju vara med där uppe. Så. Samtidigt så ska vi ju vara, vara ödmjuka som jag också sa på scenen inför eh, ja, de nya dimensioner som kommer till då i att vara mästare eh, med Europaspel framförallt och den belastningen och hela den den resan och också att man, eh, ja, man hamnar i ett annat ljus från motståndare där de kommer säkerligen vara ännu mer eh, och väl förberedda eh, när de möter oss. Så att det blir ju liksom utmaningar att hantera. Så, sammanfattningsvis så tror vi ju på det vi gör eh, med all rätta har det ju visat sig. Men eh, vi är ödmjuka i det också. Jag tänker, du har ju varit ute och iväg under vissa delar av de perioderna, men Häcken har ju haft historiskt ganska svårt i, i Europa kvalet, sådär. Och Nu ska ni in i ett Champions League-kval. Vad talar för att ni kommer klara av det bättre nu än ni gjort förut? Liksom? Mm. Ja, det är ju den nivån vi håller nu. är ju högre än vad, vi har, vad klubben har nått innan. Ehm, banalt kanske, men vi, vi är ett bättre fotbollslag än vi har varit vid tidigare Europa-äventyr. Så Det hoppas jag ska visa sig även i resultaten då. Sen som sagt, det är ju, det är ju först i sommar de matcherna spelas och mycket kan hända fram tills dess men som det känns nu så känns det som att vi ähm är rätt väl rustade för, en, för de utmaningarna. Hade det spelats nu hade ni ju vunnit Champions League. <laughs> du säger det. Ja, jag hoppas vi är bättre i juli än vad vi är nu såklart. Ja, nej, men då blir det för tråkigt alls. <laughs> mm, gärna för mig faktiskt. Det får gärna vara tråkigt. Eh, hörru, utöver Per Mattias så har vi också sett Jan Andersson på plats. Du ska, du ska få rusa iväg snart. Det är en landslagssamling som drar igång idag med match på, på fredag. Eh, jag har suttit och liksom sådär inför, med, den, med den trupp som togs ut där du var med och så, så börjar man tänka på startälver och, och se lite grann hur, vad är status på spelarna. Hur mycket får de spela i sina klubblag och allt det där? Och, och, och jag har någonstans landat i att ja, visst fanns, ska Samuel Gustafsson starta på det där centrala mittfältet på, mm. på fredag. Hur känner du själv inför dina chanser att faktiskt få spela på riktigt i riktiga landskamper så att mm. säga? Chanserna vet jag inte. så. Det är ju inte på mitt bord liksom. Men, jag känner mig återigen alltså jag känner mig ödmjuk inför det. För även om jag var med nu i november så var det ju träningsmatcher och eh, nu ännu, ännu mer träningsmatcher om man säger. Så att det, nu är det ju skarpt läge på ett sätt som det inte har varit när jag har varit med innan. Då. Så att, eh, jag känner mig liksom ödmjuk inför den nya utmaningen som det innebär. Sen hur, de, hur och när och om de vill använda sig av mig så kommer jag ju naturligtvis bara försöka göra mitt bästa. Eh, på det sättet som de önskar. Eh, jag har ju de egenskaperna jag har och det är ju det jag får försöka bidra med då eh, vid eventuellt spel. Så att det är, Svårare än så är det liksom egentligen inte. Eh, Janne har ju pratat utåt mycket om att han, han gillar dig och din speltyp och sen nu, nu när du varit med. Hur har snacket mellan dig och Janne gått? Alltså, vad, vad har han sagt till dig om din, din roll i, i landslaget? Här? Eh, Ja, men egentligen inte så olikt den eh, offentliga liksom, retoriken som har förts. Utan han har ju varit nöjd med det jag har gjort. Eh, och jag tycker också att jag har kommit in i eh, landslagets sätt att spela på ett eh, ja, kanske överraskande smort sätt. Då. Så att det känns... Eh, ja, jag känner mig trygg och hemma i, i, ja, i de arbetsuppgifterna jag har. Och det har ju känts bra eh, i de lands, landskamperna som jag har spelat. Så att, eh, Ja, En positiv känsla överallt egentligen, både relationerna med Janne och landslaget i stort. Då. Eh, avslutningsvis innan du ska få springa iväg så har vi en kort liten faktaruta. Inspirerad av de frågor man ofta får på den här typen av upptaktsträffar. Men vi har väl vridit till dem lite grann och gjort dem lite mer totosvenskan-kompatibla. Eh, men du får svara liksom hur kort eller hur långt du vill. Eh, första frågan är vilket lag blir åtta i årets allsvenska? <laughs> Säg Mjällby. Men du får inte hjälpa. De har årets, årets negativa överraskning den här, så. Um, IFK Göteborg. Göteborg. Uh, vem i Allsvenskan tar flest gula kort? Uh, Sebastian ja, Larsson ja, har ju lagt av tänker ja, jag. han har ju det. Ja, ja. uh, ja. uh, ja, ja. uh, nej, det blir ingen svar. Jag vet inte. Mange. Mange. Ja, jag gillar att gnälla också. Ja, lite, lite så. Ja. Eh, den här frågan skrev jag faktiskt inte efter gårdagen, men vilken spelare i allsvenskan kommer hamna i årets första mediala blåsväder och varför? <laughs> kan, kan man eh, kategorisera som <laughs> blåsväder? Ah, det en, en liten bris. En en liten liten bris. bris. Mm. Eh, <laughs> men har ja. du någonting i spåkulan du ser? Är det någon i Häcken som du tror liksom kan eh, skapa rubriker? Ja, så kan det säkert bli. Men eh, det finns ju andra profiler. Det är ju ofta de färgstarkaste profilerna som det är ju där intresset finns såklart. Så, ähm, ja, men Gudetti är väl en lågoddsare. Ja. Äh, också för att man behöver ju sportsliga prestationer att backa upp liksom, profilskapet med. Då. Mm. Så att, äh, ja, då tippar jag på John. Vad tror du han gör då? Som skapar stormen? <laughs> Nä, men antingen har han väl någon disput efter slutsignal eller så gör han hattrick i något derby. Just det. Mm. Kan lira med <här> båda. <för> att... <här> det är klart du kan. <här> uh, vem i ditt eget lag gör flest assist? Simon. Mm. Vem i ditt eget lag får sitt stora genombrott i år? Här får du inte svara Simon, Nej. Det defensiv jämte karriären. Nej, precis. Nej, men det blir också då, jag vill ju svara Sadik. eftersom han var med så lite som han var under förra året. Det känns då. konstigt att man... liksom... Nej, men han är ju supervass. Han kommer bara bli bättre under året. tror jag. Så På så sätt så kommer han ju liksom eh, nå nya höjder. Men sen har vi också yngre spelare som Sonko som har varit med nu och gjort mål. Och... Och poäng i kuppspelet som är ju enormt lovande. Så att det finns egentligen ett gäng, tror jag, som, som liksom kommer att nå nya nivåer. Och sista frågan då. Vilket lag hoppas du åker ur allsvenskan? <laughs> ja, vad tror ni? <laughs> <laughs> och med det så säger vi tack till, till Samuel Gustafsson. För att jag kan fylla i det svaret sen för er som inte förstod det i, i livesändningen. Du ska få springa iväg nu. Stort lycka till här med både landslaget och BK Häcken säsong. Tack. Tack. Tack så själv. mycket. Ja, det var det var den första gästen. Lite så där kommer konceptet vara här hela eftermiddagen fram till ungefär 16.00 16.30 mm. däromkring eh, kommer vi sända live. Men om vi ska om vi ska ta vid då där eh, med BK Häcken för att det är en. Eh, alltså, det får man väl säga. Det är väl inte för stor? Det är en överkörning. Det är en asfaltering av Djurgården igår och eh, kanske att man börjar också förstå att vi alla har suttit och hillat det där mittfältet till leda nu i ett halvår. Liksom. Men nu måste man ju faktiskt skärpa sig och inse att det inte är ett mittfält. Det där hela laget är ju briljant och Amfa spelat är så snabbt. Och det ser ut som det här, man pratar om ett fotbollslag som liksom spelat ihop så länge att allt går automatiskt. Liksom. Jag tänker på det här när Djurgården gör de här två tabbarna, spelar bort boll och Häcken bryter. Alltså, det går så snabbt. De vet exakt vad de ska göra. Det är liksom one touch och perfekt. Alltså, allt funkar så briljant. Så jag tycker vi, vi ska röra oss bort från Sveriges bästa mittfält och bara konstatera att det är Sveriges överlägsna bästa lag. Ja, som det ser ut nu i alla fall. Jag tycker framför allt 3-0-målet målet när vi pratar om asfaltering. Det ser ut som att det är liksom pojkar mot män. Ja. Men det är flera som... gånger till även de är Även, det, även första, första målet är lite likt. Även om det springer sig ur en ja. bjudning från Vidal Zetterström så är det såhär att ryggen passar där. Han är den enda i serien, ja, bortsett från, från något annat, någon annan i Häcken, då, som, som liksom passar i det läget. Eh, väldigt, eh, väldigt imponerande insats får man säga. Eh, med det sagt så ska vi skifta lite fokus från BK Häcken till eh, Marcus Tappers älskade IFK Norrköping yes. och säger varmt välkomna till både Glenn och Totte Nyman. Tack snälla. Ja. Tack. Hur, eh, hur är läget så här ett par timmar in på den allsvenska upptaktsträffen? Om vi börjar med, med Glenn. Det är din, det är din första. Ja, absolut. Mm. Min första. Hur är det ja. att mingla runt i den här ankdammen som är som är allsvenskan? Ja, det är ju för mig att jag är på plan. för det är många nya människor här och många nya ansikter. Men ja, det är ganska positivt och man måste ju göra så här när man är i så stort, ett land som Sverige är, så måste man ju samla sig ihop för att kunna träffa varandra. Så nej, jag har bra intryck. Det känns ju som en bra grej för dig att det börjar bli mer med danska i den här serien överlag. Det, är inte, det, det kommer fler danska tränare och fler danska spelare. Att, äh, ni börjar ta över äh, allsvenskan nu. Äh, hur känns det? Det känns riktigt bra. Alltså, det är ju en kämpe, kämpe äh, vinst för svensk fotboll. Nej, ja, men det, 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 det är bra. Äh, vi kan lära något äh, äh, av svenskarna. Och jag tänker också att äh, svenskarna kan lära lite äh, äh, av danskarna. Och på det sättet så kan vi bli bra hop. Det är det vi försöker varje dag jobba på i IFK Norrköping. Mm. Krossa norskan. <laughs> ja. <laughs> eh, en sak som vi har pratat ganska mycket om i podden sen du kom till, till Norrköping i somras eh, som jag tänker Totte kan få fylla i, med, men om vi börjar ställa frågan till dig. Hur mycket? För att hösten var ganska tydligt och det pratar de lite på scenen idag. Att då handlade det om att säkra kontraktet. Norrköping ska vara allsvens nästa år. Nu har det varit ett kuppgruppspel. Du har fått lite mer tid kommit in lite nya spelare. Hur mycket av Glenn Riddersholms IFK Norrköping har vi hunnit se och hur mycket finns kvar att liksom ta av? Ja, men det må jag bara säga som jag har sagt till vår lokaltidning, NT-tidningen. Att på en skala från 1 till 10 så vill jag säga med, med de tre år jag har kvar min kontrakt och jag har ambition om att, att stanna kvar. Ja, men så, så vill jag säga att vi är på två. Ja, det är kort. Det, ja, det är väldigt lågt. Mm, det kommer an på hur man ser på det. Fordi, det är för att jag är väldigt ambitiös. Mm. Och jag jag kollar inte äh, en vecka, två månader eller två veckor fram. Jag, jag ser det i det projekt som jag har blivit anställd till. Och där ska vi gå från ett äh, utgångspunkt till ett, äh, ett, ett annan äh, utgångspunkt. Vi har några bra spelare men vi har också gång med ett uppbygg äh, på, på jättemånga sätt. Vi, vi måste skapa ett... ett moderna och nytt uh, IFK Nordsjöping som uh, beror på den fantastiska traditionen och den fantastiska Och Därför är jag extremt nöjd och tacksam för att han som sitter här vid siden av mig, uh, Christoffer Nyman, han är en del av den resan. Han bygger liksom bro mellan det gamla och det, och det nya IFK Nordsjöping. Och vi är igång med en ny resa. Uh, jag tycker faktiskt att vi är på två just nu med tre år kvar i kontrakten. Det är ganska bra. För ambitionsnivån är ju inte bara att vara medelmåttiga. Äh, ambitionsnivån är att vi i alla fall till sista säsongen kan spela med, med mästerskapet om allt går väl. Vi, vi såg tabelltipset här innan. Totte, du, du har, det här är inte din första upptaktsträff. Hur mycket, hur mycket värderar man den typen av grejer? Alltså, oavsett om det är åt ett positivt tal- för att rent krasst så är det många steg upp mot i fjol. Det får man vara ärlig med. Men jag menar Norrköping, vi har vant oss Vi att ni ändå, bortsett från i, i fjol, då, har varit ett topplag och nu är ni tippade sjua. Hur mycket liksom, bryr man sig om vad, vad experter och journalister tror inför, inför en säsong? <laughs> ja, du såg nog på min min också egentligen. Men eh, vi båda satt väl där lite förvånande. att vi var tippade så högt upp egentligen. <laughs> det <må man> är <laughs> Det <var> första gången. <laughs> Nej då, men som du säger, det var ett tufft år förra året. Eh, med, Tuffa prestationer, tuffa resultat. Eh, men jag tycker vi gjorde en stark avslutning på hösten med det här mindsetet. Glenn kom in med att vi ska, vi ska vara kvar i Allsvenskan och vi har på, byggt på något bra nu. Och med Glenns skala här, att vi är på en tvåa. Det, jag förstår vad han menar, absolut. Sen kan man se också vart vi var någonstans i höstas och vilka steg vi har tagit sedan dess egentligen också. Vilken stabilitet och vilken grund vi har fått i de här matcherna vi har spelat. Vilket jag tycker är ett en enormt steg. Sen finns, jag vet jag vet att det finns massa steg kvar att ta också. Du har ju skrivit på uh, kontraktet nu på fyra år här och jag har lagt märke till att du också i takt med att du ju längre du spelar fri från Norrköping desto mer skaffar du Francesco Totti-frisyr. Är det en förebild här eller? Jag vet inte, eller så tänkte jag säga att man slutar cir cirkeln, för jag började med långt hår också. Ja, just det. <laughs> Men <laughs> så kanske jag inte ska säga. Nej, jag vet inte. Det var jag och Ari i somras som sa “ska vi testa att spara håret lite nu? <laughs> testa något nytt”. Alltså, vi sa, <laughs> och så har vi gjort det. Jag, jag, jag och Tapper satt och kollade hela när, när alla lag gick upp och när du, när du gick upp så, så sa jag det till Tapper bara, Helvete vad sexig han ser ut, Tottenham. <laughs> Otroligt! <laughs> Så att, där ser ja, där det bra positivt. ut i alla fall. Ja. Tack snälla. Ja, det, eh, hur, för att det var ju ett, som ni varit inne på, lite turbulent år eh, i fjol. Både med, med, med tränarskifte och, och liksom sportsliga resultat som uteblev. Även eh, liksom störigt på, på, på kurvan Nordahl, bland supportrarna och allt sånt. Hur mycket påverkas man av det och hur, mycket, hur viktigt är det för dig Glenn att det är liksom harmoni i klubben, i alla delar, bland supportrar och, och allt sånt också? Ja, men alltså. Jag, jag tror att ett långt liv i fotboll har alltid äh, lärt mig att det väl alltid varit någon som är, är frustrerad och negativ. Äh, så ska man bara kolla på sociala medier. Men i det stora så tycker jag att, att den fangruppering äh, och äh, de lojala fans vi har i IFK Norrköping, de är väldigt realistiska. De jag pratar med att de, de kan se var vi är och var vi gärna vill hen. Och de tycker jag faktiskt, även äh, om alla kan säga att det kunde vara, vara lite bättre, så kan de också se vad det är vi, vi gör. Och, äh, det är ju små grejer, äh, ofta, som gör den stora skillnaden. Och innan äh, vi spelade äh, mot äh, Häcken i Kuba, så hade jag varit med till att spela 17 äh, gyllene matcher. Var man kan säga, enten i Kuba eller i Allsvenskan. Och, och under de förutsättningar vi har haft, så har vi faktiskt kunnat förlorat fyra. Mm. Och, och någon gång så kan man också, det är ju alltid lätt att upphöja alla de negativa ting. Och, och konsten här i livet, som människa, som trupp och som, trup som lag, det är också att kunna se de bra grejerna. Till exempel så spelade vi en match här 0-0 hemma mot, äh, mot Östersund. Här. Jag tycker att det är jättemånga bra ting som vi kunde ta med för den matchen. Men om man kollar äh, vad någon människor tycker, jamen, så är vi ju på väg i katastrofekurs. Och det är ju det, är ju det skisma som vi lever i äh, i fotbollens värld. Och det, det är inte något som påverkar mig negativt. Jag, jag, jag tror på den grupp av spelare vi har. Jag tror på att vi på kort äh, plan här nu äh, kan konkurrera, men jag tänker också att vi på, på lång tid och framåt, äh, äh, de nästa säsong, och verkligen kan kämpa med där hvor vi alla drömmer om vi gärna vill vara. Men som vi har pratat om jättemånga gånger, äh, en ting är att drömma, när andra är, om vi har en plan. Och den planen jobbar vi jättehårt på nu, för en dröm utan plan det är bara en dröm. Uh, jag tänker att man kan ta vid vid Östersundsmatchen där. Uh, framförallt är det ju väldigt, väldigt tråkigt för, för människan Isak, men också för laget Norrköping att Sevan Kambo skadar senan och uh, välkommer missa hela säsongen. Det är väl lite att IFK måste få in en back till nu, va? <laughs> ja, men... <clears throat> för att det inte ska missförstås så vill jag ju säga i november, december, januari, februari och nu är vi i mars, ja, där har vi ju jagat en, en central försvar. Och nu fick vår äh, polivalent spelare Isak Campos, som har spelat jättemånga olika positioner. Nu har han bort det resten av säsongen, så vi manglar i varje fall två, kanske tre. Äh, om vi ska ha balans i truppen, speciellt defensivt. För just nu är vi extremt ramt äh, i vårt defensiva. Både vår äh, vänster ytterback är skadad. Vi har Anton skadad. Vi har Isak nu, bort det hela säsongen. Vi har Daniel Eid med Gårning. Så vi manglar ju en, en högerback, vi manglar kanske två mittbacks. Äh, ja. Men vår uppgift, spelarna och mitt, och det är det vi har gjort under hela pre också. Vi har inte kunnat ställa med det samma lag äh, två gånger. Men det är ju det som gör mig optimistisk. Ja, jag måste bara säga att äh, de killar vi har i gruppen. Ja, vi, vi gör det vi kan påverka, och det vi kan göra något ved, Och vi har presterat ganska stabilt äh, när vi har kunnat ställa med våra bästa spelare. Och det, det är det vi må vara nöjda med just nu. Och så vet jag i framtiden, där blir det bättre. Jag tänker att jag vill slänga en fråga till Totte innan du får ta dina konstiga fakta-rutor-frågor. <laughs> det känns som att du har haft en försäsong där du har varit hel och kunnat spela 90 och att det är en väldigt, väldigt ovanlig grej i din karriär nästan i IFK. Hur, hur känner du dig med, med både kropp och inför säsongen? Liksom? Nej, lite så är det som du säger. Absolut. Och jag tycker det känns bra. Jag hade en liten sjukdomsperiod där innan Häckenmatchen tyvärr. Men annars, förutom det, så det känns det bra. Och kroppen och knoppen håller och då, det är väldigt skönt att komma in i en säsong med flera 90 minuters matcher i kroppen. Så nej, jag håller med det du säger och det, det känns bra. Du, Sigge och Lind också där uppe. Mm, det det, det känns bra. vast va? Jag har för, försökt förklara för de andra tre, fyra i den här podden att det anfallet är helt otroligt bra. De har ju inte hunnit se Victor Lind så mycket än. Men jag sitter ju och små, smygspanar på träningar och sånt och jag tycker att han ser helt otroligt. ut. Men vad säger du om er, er tre som, som trio fram? Men Visst är det vast alltså. Jag kan säga speciellt med de två då. Det är de två jag kommer att prata om. Eh, som Arnor Sigersson Behöver vi knappt nämna egentligen. tycker jag inte. Nej, nej, egentligen. Han är ganska <laughs> alla, knappt, alla, alla han är vet. Vet. duktig på fotboll om alla, vi säger så. Alla vet. Ja. Sen har vi Victor Lind. som kommer från Mittgyllan. Och jag kan att Första träningen jag såg honom var nu på lägret i Spanien. Och det var en wow-känsla direkt, kan jag säga. Mm. Han har kommit in med ett otroligt intryck och levererat egentligen direkt. Med tanke på den åldern och den liksom erfarenheten så har han imponerat otroligt mycket och jag tror den här säsongen kommer han vara en stor nytta och hjälp för oss. Eh, vi, ska, vi ska runda av här alldeles strax. men eh, Totte ska få bara sn snabba frågor som är lite liksom, till eh, Vilket lag blir åtta i Allsvenskan? <laughs> Inte IFK. <laughs> vem tar flest gula kort i allsvenskan i år? Oh, Marko Lund. Eh, vem i ditt eget lag gör flest assist? Sigurdsson. Vem får sitt stora genombrott? Viktor Lind. Och vilket lag hoppas du åker ur allsvenskan? Nej, det, det svarar jag inte på. Glenn och en stort tack för att ni... Ja, tack så får vi uh, och lycka till i år. Ja, tack. Har tack, det fint. Hey. Gud, vad kort det är med tio minuter! Ja, det här det här går undan, det här tempot. Det är, uh... Nu, nu ska jag ta en, nu ta en snus, snus, också. snus här också. Det, det... Sånt här som händer i live-tv. Ja, han... Det var, var till första fråga, Det var Första var då? första spörsmål.

<laughs> Glenn Riddersholm lägger alltså till att flest gula kort kommer Samuel Gustafsson i Häcken ta i, i år eh, som en slutkläm på intervjun. Ja, och också alltså, och första liksom, språkförbättringen ja. eh, skedde så här 17 minuter in. Nu ska vi väl ska vi se vilket, vilket lag som kommer in här. Det är Hammarby IF i form av Nahir Besara och Marti Sifuentes som vi hälsar välkomna in live i Svenskan. Sätt ner, så, så ska vi bränna av 10 minuter här med, med er också. Hur mår ni? Det är bra. Det, är bra. Bra, tack. Mm. Eh, det var en fjärdeplats som Hammarby, Hammarby blev tippade på av mediaexperter uppe på, på, på scenen. Ja, jag spanade in dig då lite, Marty, och, och tyckte mig ana en liten irritation. Eller, så där, eller De förstår inte hur bra vi är. Nej, Va, inte vad tänker inte du kring dem. tipset? no it's okay okej. respect no I just make so fun because, uh... Perhaps two months ago uh, the expectations were that we could be perhaps in between 16 and 15. Uh, <laughs> now Nu blir det bättre och förhoppningsvis kommer det att vara bad uh, bet to say att säga att vi är fjärde. Så jag vet inte. Det är predicting the future I'm framtiden. Jag är inte så dålig. Tuff helg såklart med, med förlusten mot uh, Mjällby i lördags. Vi pratade lite här inför om huruvida det här var en plump i protokollet eller om det var en antydan på att det är den typen av lag ni kommer ha svårt mot. Lågt stående. Eh, underlaget behöver vi inte prata om. Finns det en poäng i det, Nahir? Eller, eller liksom var det bara en tillfällighet att Mjällby gjorde det bra och det stämde inte riktigt för er? För det första så är Mjällby ett bra lag. De eh, kommer göra det svårt för många där hemma hos dem speciellt. Men jag tycker att vi motbevisade alla förra året att vi är bra på gräs. Vi vann mot alla som spelade lågt kan man säga. Typ så... Jag tycker inte att man ska säga att vi har svårt för det, utan liksom, många respekterar oss och spelar på det sättet. Jag tycker att vi har nycklarna att vinna ändå. Topplag redan i fjol. Marty, vad tror du kommer bli viktigt för din del och rent taktiskt, att det här behöver vi vrida på, det här behöver vi justera lite grann för att nå ännu högre i tabellen? Det är en stor förändring i vårt mean squad, big turnover. en stor turnering. Vi har definitivt olika verktyg, kind olika of typer av spelare. Uh, the philosophy will be the same. We will try to be dominant. We will try to play offensive football. We will try to regain the ball high on the pitch. This will not change. But we we knew from last season actually that uh, something that we had to improve is how to beat extremely deep uh, low blocks, um, and this is something that last season uh, we could have won perhaps some more games. But still, the, the aim is to create even more chances against that kind of teams because we know that especially at home we're going to face a lot of a lot of games like that. Förhoppningsvis har vi verktygen att bli bättre på det. Jag tänker att jag vill ta vid igen vid första frågan där, att ni blir tippade fyra. Och, och den här säsongens Hammarby än så länge har ju varit... Det är lite svårt att veta vart man har Hammarby. Det är många spelare ut, ett gäng unga in som har sett jättefina ut. En kross av Sundsvall och de gängen, men det förväntar jag mig av Hammarby. Sen ett derby som, där båda lagen gör det ganska bra, ni vinner. Och sen en förlust här mot Mjällby. Hur högt siktar ni i år? Hur högt tror ni att det är realistiskt då att förvänta sig i Hammarby? I that we're going to take it game by game, game by game, week by week. And uh, again, we know uh, the process where we are. Uh, we know how we are developing uh, since we started the season. Those guys are working hard, and I'm pretty sure that that we're going to perform better and better through the season. Uh, and then expectations and uh, lasering, uh, betting, uh, all those things is more for you guys. For us, it's more about improving every week, and, and we can take it from there. När man har så många nya unga spelare, som du, du, och du har ju lång erfarenhet av att jobba, jobba med, med ungdomsspelare också. Hur viktigt är det att ha såna som ändå Nahir ute på planen också? Är det, ibland får man känslan, är det, är det, stämmer det att det är så viktigt att han är med en högra hand, bruk, brukar man prata om ute på planen. Men är det så? Är det, hur viktigt är såna som Nahir? Det är definitivt extremt viktigt. Det är därför jag känner mig though we även om vi turnover en stor the frame of the team. Uh, it, it's quite similar in terms of when you look at the goal. We have two very good goalkeepers with Oliver and Davor. Then the central backs, Kurtulus, Fenger. Even if Edwin is still young, he's already experienced in All Svenskan. Uh, Fenger for me was, if not the best, one of the best defenders last season. Then we have Loret Sadiku, we have Nahir. So, in that sense, the, the frame of the team gives us, um, I don't know, security, if you want to call it that way, that, that things will work. Och så är det förstås att förbättra, för vi måste visa att vi är bättre än Polen varje weekend. Jag tänker att jag ställer vidare ungefär samma fråga till Nahir också. Då, att många av de här, Ludvigsson, Bojanic och så vidare har ju försvunnit nu. Hur, hur är den rollen för dig att vara en av dem som blir den så tydlig liksom, lagpappa och, och den som ska, ska ta hand om det på något sätt? Vi, våra unga spelare som vi har är väldigt så här, duktiga, ambitiösa, lyssnar och är villiga att träna hårt. Och, det är inte såna, alltså, det är skola, det spelare kan man säga. Så för mig är det enkelt. Det gäller att vara sig själv och vara en förebild. Då, då följer de dem. Liksom. Det är mer bättre att göra än att prata. Så får de följa än att lyssna, kan jag tycka ibland. Erabis eh, hårda träning i vinter har ju vi pratat mycket om i den här podden. Eh, vi hade en Bayern-representant för någon månad sedan som sa att ni kommer få se. Erabi har tränat riktigt hårt i vinter. Men det måste ju nästan ha varit en chock för er också? Va? Han kommer ju som ett monster till den här säsongen. För mig var det ingen chock. Utan han har alltid varit monster. Jag det, jag. Var han, det var han inne på också. Han ja. sa att han sett ut såhär sedan jag var barn. Det är ju hans grej, liksom, att han är fysiskt stark och väldigt snabb, stark och bra i boxen. Så. Mm. För mig var det ingen chock, utan det var att ni har fått se bilder på honom nu. <laughs> Exakt. Så är mer det. Eh, jag tänker dig, du Nair, vi pratade med, du har varit med oss tidigare på, på länk och så. Och, och din säsong i fjol var, var ju otrolig och, och fantastiskt mycket poäng och allt sånt. Känner du att du, trots att du är välkänd i allsvenskan, så du kom från Örebro, man visste inte riktigt vart du var, i alla fall vi, vi är utifrån. Så där. Känner du hittills med kuppspelet och allting att folk har lite mer koll på mig? Folk ligger lite hårdare, lite tajtare, Kanske pratar taktiskt kan jag tänka mig inför genomgången när vi ska möta Hammarby att den här ytan, den här Nahir vill verka, den blir viktig för oss att skyddas Har du känt av något sånt hittills? Nej, inte mer än vad det var förra året. Varje match vi spelade så Martin hade ju koll på hur de andra lagen spelade. De spelade ju man-man på mittfältet mot mig och Darian det varje match. Så vi är vana vid det. Liksom. Vi har, har tränat på det och vet vad vi ska göra för att ja, motverka det, kan man säga. Det har varit lite snackis de eh, senaste dagarna att flera, om man ska säga andra av allsvenskans stjärnspelare inför så här, har gått ut och pratat om att domarna borde skydda dem mer. Både Arne Sigurdsson och Samuel Gustafsson har ju varit ute och sagt att domarna skyddar mig för lite. Eh, så där. Hur ser du på den grejen? Jag tycker att vi har väldigt bra domare i Sverige. Nu när vi röstade där inne så tyckte jag att, så så att domarna är bra. Så nej, jag har inget att klaga på. Så, utan vi får, de gör deras bästa och gör, vi gör vårt bästa. Så man kan inte förvänta sig mer än så. Jag tänker att vi ska, vi ska avsluta här innan vi, vi släpper det. Så har vi har en liten, en liten egen fakta där ute som grundar sig i frågorna ni har fått där ute, men lite, lite till-twistade Vilket lag blir åtta? Vi kan sluta på åttonde play. Vem i allsvenskan tar flest gula kort? Ni har ju fått in innan <laughs> Simon Strand till <laughs> exempel. Båda skrattar säkert, han ah, är en av dem säkert. Vi har ju några lag som spelat tufft, men Simon är förmodligen jag det... tror jag Ots Otsanas är en av favoriterna i alla fall. Har du fått känna av det någonting på träning hittills? Nej, alltså, det är en väldigt fin kille. Utan det är när det väl blir match som man får in den här tävlingsinsikten och att han blir så som han blir. Men det är en fortfarande en väldigt, väldigt bra kille. Eh, vem i ditt eget lag gör flest assist? Jag hoppas att jag är en av dem i alla fall. <laughs> Men sen, ah, vi får se. Liksom, så länge vi vinner blir det så. så. Det är att vi har med... Det, är ju svår, det hade varit konstigt om du sa någon annan än den här frågan Ja, det får, det får man säga. <laughs> uh, här finns det nog några att välja mellan. kan båda få, få svara på kanske. Men uh, vem i ditt eget lag får sitt stora genombrott i år? Ni får bara säga en. Ska jag börja? Du får börja. Jag säger nog Monte, Montander. Okej, okay, Montander. Bra svar. <laughs> uh, och avslutningsvis då, sista frågan. Uh, vilket lag hoppas ni åker ur allsvenskan i år? Vi. Uh, yes, som jag sa innan, jag bryr mig inte om vad de andra lagen ska Det välja, finns utan... ju ett par tacksamma svar för Nej, era supportrar inte... att, att säga. Nej, ja, vi är inte sådana. Vi fokuserar bara på vår grej. Liksom. Vi bryr oss inte om de andra, vad de gör. Utan de som står framför oss, det är de vi ska slå. Det är, ja, vad är det, knappt två veckor kvar till allsvensk premiär för Hammarby. Speciellt med, med allt vad det innebär med, med den stora marschen som, som är på Söder till Tele2 och allt sånt. Hur mycket liksom... Börjar man känna att det är, det är våras och det, det är dags snart? Spännande. Jag tror att det kommer att bli... Vi ser fram emot matchen. Vi vet hur viktigt det är för våra supportrar. Vi har förväntningar också. Ser fram emot matchen. Blir man liksom någonsin... Uh, uh, vad ska man säga? Vänjer man sig vid det där eller är det alltid lika, lika roligt? Du har varit med om ett par. Liksom. Ah, det är ju väldigt häftigt. Liksom. Det är ju unikt i Sverige att vi har de supporterna vi har, um, den marschen, liksom, att de fyller hela, hela den där bron. och allt möjligt så det, det är väldigt häftigt, och vi är tacksamma för stödet de ger oss. Och, nej, man blir ju aldrig riktigt van, utan det är ju häftigt, lika häftigt varje gång. Nej Martin tack så mycket för att ni kom förbi, och lycka till i år. Tack, tack så mycket. mycket. Tack. Hejdå då. Det var Hammarby, Tapper, vad tippade fyra som vi inledde snacket lite mm. med. Du har pendlat lite i vad du, vad du tror om hammarby säsong. Mm. Um, du har ju dem där uppe, såklart. Har det påverkade land... det här någonting eller Nej de sa inte så mycket Nej, Det var inte så mycket sportsligt på uh, det sättet liksom Men jag har landat i en topp trea på Hammarby nu till slut Efter många om och men Ehm um... Ja, jag har de kommer topp tre den här säsongen, har jag landat i. Eh, till slut. Eh, vilket jag tycker är spetsigt av mig efter att de åkte ut mot Mjällby. Att jag då ändrat mig till topp tre nu. Eh, så är det. Nog om Hammarby IF. Nu ska vi istället eh, fokusera på Småland och Värnamo. Och vi säger varmt välkommen till Fredrik Vinst. Eh, välkommen. Visst är det första gången i totosvenskan? Eller har ja, du varit men, tack så mycket. Ja, det är första gången. Du har inte varit med oss på länk. Vi har haft med Kenndahl och... och Kim har vi haft med, han är här ute någonstans, men du har inte varit med än. Nej, Nej. så det var på tiden. Ja, verkligen, det får man säga. En, en av de stora trotjänarna i den här serien. Verkligen, och det är alltid en ära att få, få den typen av spelare också till oss. För att vi, vi någonstans hävdar vi ju utåt att vi är hela... <här> eller hävdar, vi är hela Allsvenskans podcast. Och vi brinner ju också, framförallt Tapper och jag, brinner också lite för de mindre klubbarna och det utrymmet som de inte kanske alltid får. Så att, take it away. Freddy. Tack så mycket. Vad <laughs> uh, <what, what>, <laughs> tänker du inför, uh, inför den, här, uh, den här säsongen? För att Det är ju lite speciellt. Uh, I fjol var man sådär, uh, många som hade kanske dålig koll på er. Där standard första året, Vad va, har man en nykomling som vann? Även om ni imponerade väldigt mycket i, sup, i Superettan innan det. Har du en känsla av att fler kommer ha koll på er i år? Pratar ni om någonting sånt internt? Nej, men det gör vi inte. men Däremot så hoppas jag verkligen att eh, både spelare, tränare och supporter och allt kommer att ha bättre koll. och Det tror jag också. Det ser man på, på medias tips framförallt. Vi har ju blivit tippade, jag skojade om det på scen innan, vi har ju blivit tippade i botten två år i rad och då har vi ändå vunnit serier. Mm. Eh, så var tippade eh, tolva, tolva. Mm. Eh, vilket känns eh, häftigt. Marcus Tapper som håller på IFK Norrköping han är uppe och menar att ni ska, ni ska slåss om Europaplatser. Så bra har ni sett ut på försäsongen. Wow! Men det är bara baserat på försäsongen. Ja, men det gillar jag. Jag, gillar <laughs> Nej, men jag tycker det ser jättebra ut och framförallt så ser jag så här, jag ser inte som omöjligt att en liksom övre halvan plats skulle kunna landa där. H hur ser ni själva på det nu inför? Alltså man, internt så sätter man ju inget eh, tips på sig själva på det sättet. Men, eh, jag kan hålla med om att vi ser starkare ut än vi gjorde förra året. Vi har kommit längre med väldigt mycket. Sen är det ju oerhört mycket kvar till att vara i toppen av allsvenskan med bredd i trupp och erfarenhetsmässigt och ekonomi och så vidare. Men det jag vet är att vi kommer vara pain in för alla motståndare både på Finnviksvallen men även på Åtta Hur viktigt är det att skicka ut BP för dig för att Sandberg Magnusson och mm. du är ju de som har flest matcher i princip för era lag så att du blir av med honom, den andra trotjänaren i serien? Eh, men menar du att om han om ryker han åker så ut... kommer han byta förening? Nej, men då behöver man inte tänka lika mycket på honom för då är han inte allsvenskan. Jag är en allsvenskan. Ja, okay, ja, så... <laughs> han faller med i medial skugga i alla fall. Nej, nej, finns det någon competition däremellan så det är bara roligt i så fall. Jag vet inte, men... De får jättegärna stanna, bara vi stanna. <laughs> eh, Sportsligt då. Det, det stora såklart är ju att eh, Marcus Antonsson inte längre är kvar. Vi hade med, när jag med värnamo spelade, vi har med i podden. Vi, vi hade med Gustav Engvall bara dagen efter tror jag att det blev, mm. blev klart med, med honom till, mm. till er. Hur har, hur har han sett ut hittills tycker du? Eh, fantastisk kille framför allt eh, som kom in och eh, tar plats i gruppen direkt på ett väldigt bra sätt och man ser direkt också att han har Jättefina färdigheter, eh, fantastiskt duktig fotbollsspelare. Eh, sen så skiljer han ju sig extremt mycket från eh, Antonsson i spelstilen. Eh, men jag tror att vi kan använda honom på ett annat sätt som, eh, ja, vi vet ju inte facit än, men det kommer bli jättebra. Jag tänker just med Engvall och Värnamo blir det, kan ta vidare. För att När man pratar om Kim Hellberg pratar man alltid om att han får alla anfallare att göra mål. Det är väl inte det man pratar om bara med honom. Men, men vad är det han gör som tränare som, som fungerar så bra? För att Han känns ju så extremt omtyckt och ni gör det ju så pass bra som lag. Hur är Kim Hellberg att, att jobba med? Han är framförallt väldigt mån om att alla ska må bra. Han lägger extremt mycket tid på att analysera individen men också hur man som lag kan eh, ta sig till så bra resultat som möjligt. Så vi lägger ganska mycket tid utanför fotbollen också på videoanalys och, och sådana saker som kan både förbättra individerna men också göra att vi blir tajtare och finare som lag ihop. Och Vad är Jonas Terns roll nu för tiden? Jonas eh, har ju tagit eh, del i Um, lite mer den uh, sportchefsrollen är han ju inte, för det är Men han hjälper ju och kolla scouting. Och, uh, jag kan inte titeln på det, men han, uh, han ska leta uh, fina talanger. Mm. Det, det står bara, när man kollar på hemsidan, Står det bara Jonas Tern utan beskrivning. Ja, men det är lite så direkt, som han är. <laughs> direkt, <laughs> direkt. Ja. Exakt. Jonas Tern, han är här! Ja, ja. Nej, okay. ja. när, när vi, han är med liksom. <laughs> när, vi ändå, när vi ändå pratar om Kim. Uh, finns det liksom sekvenser under matchen som är längre än 15-20 sekunder när det inte kommer en instruktion? Du menar att när man spelar? Ja, alltså konstant under matcherna. För Det är det enda man har hört att det, är liksom, det kommer direktiv för allt. Ja, det kanske det gör, men det är inte så ofta man lyssnar på dem under matchen. <laughs> man får, man får äh, lära sig innan matchen. Alltså, det, det är svårt att ta in under matcherna. Så. Jag förstår. Jag måste ändå fråga. Det kom ut... Äh, nu är jag osäker på när liksom, spadtaget ska tas. Men äh, Finnvedsvallen ska byggas om. Äh, kablades ut bilder som äh, fick väldigt stor spridning på sociala medier. Där, liksom, hela Ja, ah, exakt. Ladan. Josip Ladan ja. var väldigt, väldigt nöjd med namnet. Eh, så det är en sponsor. stor sponsor här. Ja, det, det blir namnet. Ah, ah, det, exakt. Blir, det blir gratis SIG. <laughs> <rent. laughs> eh, du som har varit så, så enormt länge i klubben. Vad, vad tänker du kring de här planerna? För att det såg ju väldigt eh, fint ut. Alltså, det kommer bli riktigt häftigt tror jag. Eh, och, och sen gör man ju inte om filmis utan man bygger en helt ny Precis. arena. Eh, så att Planer och skisser och upplägg och folk som jobbar med det. Jag har svårt att tro att det inte kommer att bli en av Sveriges finaste arenor. i Storleksmässigt och lite mindre givetvis. Men det kommer att bli... Även identitetsmässigt med Värnamo just. Finns det inte liksom, alltså en ny arena och klart och klubben har ambitioner om man ska etablera sig som allsvensk lag och utveckla och så vidare. Finns det liksom någon, någon risk att det här IFK Värnamo liksom symboliserar allt som symboliserar Värnamo, att det försvinner lite. Att det blir så här, nu är det en ny era, nu vänder vi blad. Eller är det samma ihärdiga strävsamhet? Kolla på Kalle nu, vår smålänning. Att det, blir det, här, att det sitter kvar. I, alltså DNA är så pass starkt. Ja, du menar att när man byter arena? Ja, exakt. Att äh, det, skärmen lite liksom tunnas ut ja, men Det, det tycker jag tycker är häftigt med den nya arenan som har diskuterats nu och... Eh, ja, jag vet inte om den ska vara klar eh, 2025. Men man försöker ju göra den så bra det bara går med Värnamos identitet. Så man tittar ju inte bara på laget utan man tittar också på staden och ser hur, hur ska Värnamoborna känna att när man går till den nya arenan så kommer man ha minst lika härlig känsla som när man går till Finnvedsvallen. Mm. Jag tänker du som har varit med om hela resan egentligen. Alltså du var ju med innan resan började till och med liksom, och, och varit med och byggt den nya Värnamo. Kan man ibland tänka på liksom, vilken, vilken resa du har varit med om som, som typ enda spelare som faktiskt har spelat genom hela sen division 1 och superettan, division 1 igen och superettan och allsvenskan. Och det som det är nu, det är ju faktiskt en, en galen resa du varit med på. Ja, det är det. Eh, först och främst så är man ju extremt tacksam över att man har fått, och stolt att man har fått vara med på, på den resan. Och Jag menar, när vi rök ur eh, superettan 2019, 18, eh, Vad var det? A, 19, va? Ja. <snittet> eh, så tänkte man att fan, jag kommer inte spela superettan-fotboll mer. Jag hade gjort 199 superettamatcher och kände att det var lite ut Kunde nått 200 liksom. <laughs> eh, men eh, så sitta här idag och gjort en allsvensk säsong och få göra en till och känna att fotboll är roligare än någonsin. Och jag är helt övertygad om att vi har chanser att bli ännu bättre i år. Eh, det känns så sjukt inspirerande. Vi ska avsluta med en liten uh, kort sådär, enkät, uh, enkätfrågor. Uh, ungefär, som jag, jag har reviderat dem lite grann efter ganska dåliga svar inledningsvis från de andra, andra gästerna. Uh, <laughs> så vi börjar med vilket lag gör minst antal mål i år? Minst antal mål? Mm. Wow. Du menar att det ska bli bra svar på den här typen nej, av frågor? Nej, nej men, nej, men <laughs> folk har knappt velat svara. Det är kanske är jag som formulerat dem så dåligt. Uh, uh, minst antal mål. Uh, då får man ju säga de som har tippat tippade sist då, BP och BP så fall. Eh, vem helt. i serien kommer ta flest gula kort? Eh, Varberg i sin helhet. <laughs> <laughs> Varberg som kollektiv. Aha, <laughs> <exakt>. <laughs> Varenda spelare tar 10 plus. <laughs> ja, exakt. Eh, vem i ditt eget lag gör flest assist i år? Bra fråga. Jag säger Ajdin Selkovic Fan, då kanske min spaning är fel. För Jag har ju haft spaningen att det kommer att vara Engvall som gör assisten och Zeljkovic gör målen. Tror du jag är snett på det då? Eller så bara gör de lika många assist och lika många mål Aha. båda två. <laughs> 10 plus 10 båda två? Ja, då. men typ så. Enkelt. Det är väl inte, det är väl inte helt orimligt. Vem med ditt eget lag kommer få sitt stora genombrott? Vi har några stycken som, eh, som definitivt har chansen i år och har visat eh, på försäsongen men också framförallt i träningen som ser riktigt spännande ut. Jag vill inte välja ut någon specifik men vi har tre-fyra unga spelare som står och knackar på dörren ordentligt. Så jag tror definitivt att vi får se någon av dem ta steg i år. Om jag får fråga eh, där, eh, så får jag välja en specifik. Ah? Eh, Kenan, hur bra är han? Jag tycker han känns otroligt spännande. Han är fantastiskt spännande. Eh, extremt duktig på att driva boll och vända upp och en jättefin blick för spelet. Eh, mm. Ganska komplett som fotbollsspelare i den offensiva innermittfältsrollen skulle jag säga, eh, för att vara så pass ung och mm. oerfaren som han ändå är än så länge. Men han skulle lätt kunna ha genombrott i år. Det, det är tufft givetvis, men eh, han är duktig. Sista frågan då, vilket lag, om du bara får välja ett, hoppas du åker ur allsvenskan? Oj, hoppas? Det är ingen rolig fråga. <laughs> <laughs> är du för snäll för att ja, svara ja, på det, ja, du absolut. Jag, får ut, alltså. det är, jag hoppas ingen. Vi får ställa den till, till storstadsklubbarna, de är lite elaka. Ja, ja. De men kanske det, säger Värnamo? Nej tror ni det? Men nej. det där är ju ett spetsigt Ty svar, att han hoppas på en stängd liga. <laughs> ja, <exakt. laughs> det är ju superspetsigt. Är, kvällstidningarna, <laughs> är, kvällstidningarna, kvällstidningarna kommer ta den rubriken. <laughs> ja. Kolon. Ja. Jag vill ha en stängd allsvenska. Då blir det ju skandal. Vi alltså. bjuder på det. Wins. tusen tack för att du kom förbi. Eh, du ska få fortsätta mingla runt här. och Lycka till även under säsongen. Mm. Tack så jättemycket. Det var alltså Värnamo. Det kommer vara lite sådär att ibland mm. har vi två, ibland har vi en, ibland har vi bara tränaren. Jag tror att Mjällby står på tur. Mm. Ser du det så, Yossi Bladan? Ja, jajamän. Eh, Anders Ja, eh, Sirius emellan, det. Ja, ja. verkar det ja, ja. som. Så är det med den. Eh, ska vi får se om det är Christer Mattiasson eller Marcus Mathisen så ser vi i, i dörröppningen och säger, säger välkommen in och sätt dig. Uh, Sirius är ju precis som Värnamo ett av mina nio andra lag. <laughs> det måste upphöra det här med dina jävla andra <laughs> lag. Vad, vad så... i Sirius är det som gör att det är ditt andra lag? Jag har två polare som håller på dem. <laughs> det, det, Sva, svag. Det räcker Sva. bra. Uh, Marcus Mathisen, välkommen till uh, totosvenskan. Tack så mycket. Nu, nu knackar, nu knackar nu, det på. Harry det är igen. Så mycket stimmigt. Jag ja, du låste ut Jukka ja. ja, Vi skiter i honom. Äh, Hörru du, äh, tippade 11 av ja. experter, journalister och sånt. Jag ställer frågan till Totte men Jag ställer den till dig också som varit med länge. Hur mycket påverkas man? Bryr man sig någonting om vad, vad folk utifrån tycker och tror? Väldigt lite. Um, sen hade jag kunnat lägga mycket pengar på att vi skulle bli 11 i år. Um, så det var väl vad man har förväntat. Um, men. Ja, det är väl. Man hoppas väl varje år att man uh, blir bättre än det de tippar. Förutom kan kanske. <laughs> vi, vi, vi har ju pratat uh, under hela uppladdningen nästan här om att det finns väldigt få uh, liksom äldre rutinerade stöttepelare i Sirius. Att det, nu är det, känns det som att det nästan bara är du och David Mita och Nilsson kvar som ha, har rutiner. Liksom, och många är spännande spelare mer. Uh, hur, hur är den rollen för dig? Att, uh, ja, men det, det är liksom ett ungt spännande lag som väntar på att slå igenom, men ni är några som, som är ändå väldigt etablerade. Liksom. Ja, det, var, det är väldigt få som, äh, som spelade svenskan. allsvenskan. Äh, det är klart, det blir ett, ett ansvar. Äh, nu är ju mitt och skadad också, så det blir ju extra ansvar på mig. Äh, sen Det som ska rädda oss det är att vi, som du säger, är ett bra, bra lag som, äh, som spelar en fotboll som äh, är attraktiva som vi har spelat nu under en lång period. Äh, så vi ska väl kunna dominera många matcher. Äh, sen gäller det att ta Lite mer skrälla än vad vi har gjort de senaste åren. Du nämnde det själv på scen, men vad krävs för att ni ska bli mer stabila? För att Sirius har varit så upp och ner tycker jag de senaste åren. Men vad krävs för att ta det steget och hitta mer stabilitet? Det krävs ju... Först och främst att det är tufft. När jag, alltså, det är tufft egentligen att vara Sirius ibland. Vi kan ju spela tio bra matcher på, på våren och sen så säljer vi tre bästa spelarna. Och sen, ja, det blir ju som det blir i slutet. Så det är ju typ att passivt så ibland. Men sen krävs det lite mer också, ja I men nu har vi kanske inte så många av de spelarna, men att man ska försöka få in det här att vi måste kunna lugna ner matchen. vi måste kunna, alltså, till exempel botta mot de bra lagen, vi, vi måste inte spela ut varje situation, vi måste inte stressa igång matcherna, utan vi kan vara de som kan vara lite fula, lite grisiga. Vi vill spela fin fotboll, men vi måste lära oss också att vi måste vinna dueller. Vi måste, ja men krävs det så ska vi kunna ta en frispark som är kanske lite billig, ta lite tid på oss. Lära oss lite av de här lite fula, kanske hjälp i de här lagen. Samtidigt som vi spelar bra fotboll. Jag tänker på den balansen som du säger. Att, att liksom lära sig utifrån matcherna och matchbilderna. och så där, Blir det, inte, blir det liksom svårt att göra när de här unga killarna eller unga talangerna kanske inte har den erfarenheten av att vara så pass fula och cyniska när det krävs? Ja. Du kan ju liksom inte gå runt på planen och ge enskilda direktiv till åtta man runt omkring dig för att så här maska eller mm. skita inkast eller sådana saker. Nej, så är det ju. Det är, det är unga spelare som Kanske vissa spelar sin första allsvenssäsong, säsong, så det är klart de vill visa. De vill, de vill eh, ha så mycket boll som möjligt, men eh, ibland så måste man kanske ta en löpning som gör att någon annan får bollen. Ehm, så det, må, det gäller att lära vissa att man måste jobba för laget ibland och ibland så kan det vara att, eh, men nu sparkar jag ner han här, för annars så kommer han göra mål sen. Ehm, det var en lärdom som vi kanske fick nu, speciellt mot Mjällby, där vi... Det eh, kändes som vi hade kontroll, men sen från ingenstans så... Och... Så när det blir lite mer fysiskt, lite tufft, då, då vet vi oss fullständigt. Mm. Du själv har ju haft en jävla målform i cup nu. Tar du med den in i allsvenskan? Jag tänker framförallt och på... Och även i fjol. Ja, jag... gjorde jag... väl tre ja. mål, ja. typ? Ja, men nu... Som, är vi ju... försvar... men för som försvarsspelare. Snittar vi som nu så kommer det bli tio mål i år. <laughs> och det är det Jag håller på att bygga mitt fantasylag nu, så kommer ja. du ta med det här in i allsvenskan? Är det, är det målfarlig som vi ser i år? Ja, lite mer offensiv kan det vara. Um... Det kan vara att jag, ja, men som vi kanske såg till, alltså mot eh, Dalkurd, att jag kan driva fram lite mer boll. Um, Arnel, ja, men man ser att Ekdal har gjort det väldigt bra i, i Djurgården. Att man kan driva fram boll och sen, uh, sen alltså, följa med vara i boxen. Um, vi är inte det längsta laget, så uh, ska vi slå inlägg ibland så kanske det krävs att uh, jag eller någon annan uh, lite längre spelar tar sig in i boxen. Mm. Um, en lite mer offensiv Mattisen kommer du få se. Jag tycker jag har sett det. Det känns som en halvt fri roll i anfallsspelet. Jag gillar det väldigt mycket. Det är Marcus i Sirius och så är det lite i AIK som är försvarare, men som har frirollen då ändå. Ja, men kollar man på Jetmira så är han ju otroligt duktig på det han gör. Men att man kan få in det lite mer. Som sagt, eget håll gjorde väl många mål på att han helt enkelt bara tog sig upp driver bollen och sen när han passar ut den, att man bara följer med. Tar sig in i boxen. Um, oftast är det lite lättare när bollen är i spel. Um, på hörna så blir det ofta att då har du en markering. Um, och då måste du få bort honom. Liksom. Men uh, tar du då upp i, i det öppna spelet så ofta så har de full koll på anfallen? man ju tappa bort eh, den extra spelaren som kommer. Just det eh, killarna är inne på, ju att din målfarlighet, att du ändå liksom, trots Sirius säsong stack ut i positiva bemärkelse. Det kom ju skriverier om intresse från andra klubbar och du är ju till exempel för evigt kung i hjärtat i Malmö trots att du har FCK-bakgrund med dina två mål för ja. Halmstad mot, mot Helsingborg när de åkte all världens väg. Men har du i din roll där eller under, under hösten och framför vintern, eller under vintern, har du känt liksom att kan jag svika Sirius eller har jag kontrakt att förhålla mig till? Eller hur har de tankebanorna gått? För att det, är ju, det är ju inte främmande att folk liksom ringer och kollar. Och hur, hur ligger det till med Mathisen? Nej, Mathisa? så är det ju. Det är, ju, alltså, det är som jag har sagt innan. att jag, ja, Efter de säsongerna jag har så har jag haft... Alltså, jag tror aldrig jag har haft så många eller så mycket intresse som det har varit just nu. Så det, det är ju kul och det är ju kul när man, när man gör det bra att det, det också syns. Um, sen är det klart. Jag har haft så pass bra tid i Sirius, um, både med fansen och med, med alltså folk runt kring laget uh, och i laget, att det känns någonstans att uh, man, man har haft det alltså, jävligt bra här. Um, så man vill ju inte gå för <laughs> vilket lag som helst. Um, så det, ja, det väger in. Man kan ju ta vidare också med, för det har ju faktiskt varit en snackis kanske de senaste två åren, hur Sirius supporterkultur har växt verkligen eh, mycket och snabbt. Hur, hur har det varit som spelare, att eh, det har verkligen växt fram där nu? Alltså, otroligt mycket. Det är alltså, enorm skillnad från när jag kom för två år sedan. Um, där det, var, ja, men det var bra med folk, men uh, Just den här kortsidan eh, bakom eh, ena målet har växt något helt enormt um, och det tror jag också. Seus har varit bra på att ja, men, få med folk liksom, eh, från Uppsala, men eh, jag tror också... Eh, vi har varit i Allsvenskan så länge och jag tror det här med att, när, speciellt Stockholmslagen kommer, att de tar ju nästan över hela vår arena. Att vi någonstans har haft fans som har vill att kunna stå emot det. Att det inte bara är Djurgårdens fans som ska höras när vi spelar mot dem utan att det är vår hemmaplan och vi ska också ha folk som man kan, kan stå emot när, när, när de stora lagen kommer hit. Eh, Mattis, sen, vi ska avsluta med eh, lite enkätfrågor, korta snabba svar. Mm. Eh, vilket lag i allsvenskan gör minst antal mål i år? Varberg. Vem i allsvenskan kommer ta flest gula kort? <laughs> <laughs> och, om du Har, har du någon spelare i Varberg? Vi har Joakim Linne här till exempel. Han tog väl typ 11 i fjol? Ja, Stanisic brukar också vara med. Ja, typ, Stanisic kommer också ta ett gäng. Han brukar kolla också, så att han, han kommer nå så där. <laughs> Vem i ditt eget lag kommer att göra flest assist? Det kommer uh, Melka Höie. Vem i Sirius får sitt stora genombrott? Eddie Sylvesberg. Vilket lag hoppas du åker ur allsvenskan? Hoppas? Oj. <laughs> um. Ja, ah, svårt, men eh, då är det väl eh, ja, men BP. Jag tror inte de är... Känslan är väl att de inte tycker det är lika kul att spela i Allsvenskan som på många, många andra lag. Det är väl lite mer sats på, på unga spelare. Så, eh, så är i så fall dem. Mm. Stort tack för att du tog dig hit och lycka till här under säsongen. Tack så mycket. Yes, tack. Tack. Det var alltså Uppsala stolthet, Sirius. Och nu, nu. på tal om stolthet, så ska vi prata med Blekinges hela stolthet. Och ja, kanske ett av, en av seriens, varsågod och, och sätta Anders, hela seriens kanske hetaste tränare får man väl säga efter den här helgen. Hur, hur är det att mingla runt där ute i den allsvenska ja, men Det är ju självklart trevligt en dag som, som denna tycker jag, äh, definitivt. Jag har haft sämre dagar. Är du, är du kaxig här ute nu när det är kuppfinal nej, på gång? Alltså. Nej, nej, nej. nej. Det är, vi, vi är från Listerlandet. Där har vi <laughs> bägge bäg fötterna i myllan. Du går inte fram till Djurgårdens eller AIKs tränare så, så nej, är. Är ni kvar i kuppen också? Eller hur? <laughs> nej, den, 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 den finns inte. Du eh, kommer in eh, tillbaka. Du har en, en lång erfarenhet av, eh, av att vara i Mjällby. Men eh, här nu efter att Brännan eh, rattade skutan i fjol. Hur eh, ser du på den trupp och, och det lag som du har att, eh, att eh, ratta den, den här säsongen? Ja, till att börja med så är det ju så här att det var väl en sak om man inte ville se igen att vi tappade den mängden eh, spelare som vi gjorde. Men jag tycker eh, föreningen och alla vi tillsammans har gjort ett brutalt bra jobb med att få in eh, bra nyförvärv som inte bara presterar på plan utan är eh, fantastiska killar i gruppen. Eh, resan vi har gjort och, och sätta spelet både offensivt och, och defensivt eh, är vi självklart väldigt nöjda med. I fjol så var det väl kanske framförallt defensiven som stack ut ur positiv bemärkelse. Om man ska liksom hitta någonting som hackade lite så var det väl ändå anfallsspelet. Hur mycket har ni jobbat på det här under vintern? Vi har ju jobbat jättemycket med det och det är vår akilleshäl. Vi har inte sprutat in mål. Vi har inte heller lyckats än så länge hitta naturliga ersättare till Silas och Jacob Bergström som vi tappade på två olika sätt. Samtidigt så är jag full av beundran av de spelarna som har axlat de rollerna. Inte minst Alexander Johansson och även Adam Ståhl som har fått spela anfallare de två senaste matcherna. Jag tänker på, nu är det ju detta ligger mig varmt om hjärtat och Hjälby och sitter klubbchef Jakob Lennartsson där och mår som en prins också eftergår. Men jag tänker på, med Hasse som vi har haft tidigare och Som vi är stor och varm figur för, för oss i, I tuttosvenskan Hur är det att komma till träningen och inte riktigt veta Vem fan det är som ska träna den här dagen För att han har plötsligt kommit in med ett nyförvärv och säger att han är klar det är ju faktiskt lite nära, nära sanningen. Alltså, Asse lägger ju ner ett eh, brutalt eh, jobb. Men vi kan väl bjuda på det en dag som denna. Liksom, att det har ju hänt att eh, något för att man har tagit upp Insta och sett liksom någon har kritat på. Och man får ringa. Vem, vem är det? det? Det och liksom de här videorna. Där är väl doggen Nordenbeldt som ska mm. ha den största av, av credden. Eh, hur liksom som tränare? Är det är det spännande att se de här videorna själva då? Med tanke på att Hasse gör som Hasse gör ibland. Jag tycker det är sjukt kul. Det är liksom spot on. Det är liksom min, min humor. och Just den här, den, den sista med Noah Eile. Det kanske flög över huvudet på, på en del. Men för, för mig så är den den klart roligaste. Jag tycker det är fantastiskt rolig hype det har blivit kring de här inläggen. Jag vill ändå stanna lite vid Noah Eile. Hur viktigt det är det att få tillbaka honom igen? För nu har han ju kunnat hoppa in och lite sådär. Men, men det är ju en riktigt bra, bra mittback som gjorde en, ett bra fjolår också. Hur viktigt var han att få tillbaka på lån? Ja, det har ju funnits hela, hela tiden. och Jag vet, jag hörde någon gång att eh, när man pratar i eh, arbetslivet så säger man att det kostar 80 mer att ta in en ny än att behålla en, en gammal. Och så kan jag tänka mig, Då pratar man inte bara kronor och ören, utan det är ju allt med introduktion. och Jag tror det är kanske ännu värre i fotbollen. Man ska lära komma in i och lära känna kamraterna i laget, spelstil, tränare, nya arena, nytt boende och allting så att det är en jättebra lösning att få tillbaka Noah Eile och eh, han passar bra in i, i vår profil. Vi har ju faktiskt eh, blev ja, vi har fyra, fyra spelare i U21-landslaget. Han är ju en av dem och dessutom så hade vi, har vi Yusuf kallad till, till Nigeria också. Så att det är väl unikt för Mjälby med att ha, ha fem spelare iväg på landslagsuppdrag. Just, just det du nämner här, det blir en ganska naturlig övergång. Att sist du var i Mjälby, då var det, ju, det var något helt annat. Och det, det, vet ju, det vet ju du bättre än någon annan. Men Den här resan som Mjälby har gjort på senare år med att man har att alla de här 7000 lånespelarna som det kan tyckas utifrån men ändå att man säsong efter säsong att man presterar. De här nyförvärven som kommer in, att Hasse träffar rätt på dem. Och då att, alltså, Kunde du ens föreställa dig att Mjällby skulle ha fyra landslagsmän i truppen en och samma säsong? Nej, det kunde jag väl egentligen eh, inte. Eh, men samtidigt så eh så vill jag liksom rikta krädd till ungdomsverksamheten och alla som har jobbat med de här spelarna. Jag, jag hade ju min sista vända hösten 21 där både Noah Persson och Otto Rosengren fick göra sina debuter. De var duktiga då, men alltså det här året och då pratar jag säsongen 22, så har ju de verkligen lyft. och det ser man ju inte minst i matchen mot, mot Hammarby där jag tycker att de, de bägge tillsammans med någon annan spelare kanske är bäst på, på plan och vi sårar Hammarby enormt på, på vår vänsterkant. Det tycker jag också. Jag röjer också på det. Både både Lilbagan och Noah är ju två verkligen favoriter, inte minst för, för våran tekniker Kalle. Men det som jag tyckte särskilde dem i den matchen och i de, de tidigare kuppmatcherna jag spelat mot i fjol, alla kunde se i fjol vilka skickliga och talangfulla spelare, men det är att de kändes så naturliga. Noah kändes liksom tuff och rivig och smällde på. Och de kändes liksom, det kändes som att de har växt ett par storlekar bara av att ha fått erfarenheten från i fjol. Exakt. Jag håller med 100% och de har liksom skaffat sig en, att, en attityd som, som klär en allsvensk statsspelare. Jag tror det var två minuter in så springer Otto Rosengren och sätter två nävar och i bröstet på Simon Strand liksom. Och det, det är så vi måste uppträda lite respektlöst. Jag lanserade ju precis i starten av dagens avsnitt, alltså det här vi är i nu, att Lillbagarn blir årets genombrott i Allsvenskan. Tror du på det? Ja, det har jag svarat i ett antal intervjuer eh, redan. Vi satt och lekte och kollade spindlar på planet, jämförde honom med Hugo Larsson och eh, det är inte mycket som skiljer dem emellan. Hugo Larsson är en bluff jämfört med Lill-Bagarn. <laughs> det, det. det var han som sa det. Men om vi, om vi liksom ändå ska ta på något sätt, för att det är en väldig hype kring Mjällby nu såklart, med all rätt. Vad, liksom, vad betyder det för föreningen att det här är ändå en... Nu är det en final kvar och ni vill ju vinna den lika mycket som, som BK Häcken. Men vad betyder det för föreningen tror du och hur märker man av att det här är någonting stort ni redan nu har uppnått? Jag tror det är skillnad att vara i, i truppen. Vår roll nu det är ju faktiskt att påminna om när vi träffas i, imorgon igen att vi har inte vunnit ett skit annat än en, äh, en match. Vi måste lära om. Vi har äh, ett antal omgångar i allsvenskan. Vi måste behålla vår ödmjukhet vi måste äh, ha inställningen att det är nästa match som är den, som är den viktigaste. Eh, för föreningen, regionen, eh, staden Blekinge så är det här enormt stort och eh, man, man är ju glad. Som, som tränare så är det ofta så att eh, spelarna går ut och firar en annan, förbereder nästa match och lite så är det i det här fallet med. Men jag vet ju att för, för hela Listerlandet och återigen regionen så är det, så är det här historiskt. Många nämnde ju Kalmar, Hammarby och Häcken som de lagen som så bäst ute i gruppspelet i, i Svenska cupen. Nu har ni städat av två av tre av dem och har det tredje kvar i finalen. Då. Men jag tänker inför den allsvenska säsongen, hur, hur högt kan man ändå förvänta sig Mjällby den här säsongen tror du? För att vi har pratat om att så här, man känner ingen oro någonsin igen för att Mjällby ska åka ur. Men man känner kanske inte heller att det är toppstridspotential utan att man tänker någonstans runt så här åtta, tia liksom. Men, men hur, hur högt tror du ni kan hamna om, om ni får träff i år? Jag, jag är väl den sämsta på att gissa sånt av, av den anledningen att jag, jag tänker inte så. Alltså, vårt jobb i tränarteamet är att utveckla laget och vår interna målsättning är att vara ett eh, bättre lag i omgång 30 än i omgång 1. Uh, du... Diplomatiskt. Ja, uh, diplomatiskt. Mm. Vilket uh, symboliserar hela Mjällby, tycker jag, som förening. Älskvärt! Uh, du Anders Torstensson, tack för att du kom förbi och uh, stort lycka till både i finalen som väntar 18 i maj och i allsvenskan. Uh, stort tack själva, uh, tack för att du fick uh, vara med. Självklart. Äran på, tack, tack. på vår sida. Uh, Mjällby AIF, det är uh, Josip Laddans andra klubb, Du, du hade tio klubbar. Nio andra klubbar. jag. Mjällby en av dem. Josip har en väldigt tydlig andra klubb uh, tycker jag. Jag vet inte riktigt. Jag har väl Degerfors som andra klubbar om jag ska välja någonting. Ja, det är väl klart att du har. Äh... Nej, men det är som, som vi var inne på innan, Mjällby och den här cupfinalen och allt vad det kommer vara nere på i Hellevik och Håne hus och det ska drickas drickas bier i mängder mm. om jag känner mina eh, både barn och ungdomspolar eh, rätt så att det, är, eh, det kan bli en jävla tillställning där nere. Alltså jag längtar så mycket till hela Tuttosvenskan på finalen. Jag har aldrig, det märker ju ni som är med, vi är ju samma Whatsapp-grupp här liksom. Och jag, alltså jag satt ju och skrek bara rakt ut när det blev klart att vi, vi ska ner dit. Det kommer bli magiskt. Men man gillar Mjällby och det de håller på med. Uh, det gör man verkligen. Vi ska skifta lite fokus från Mjällby AI. Men vi håller oss kvar, i alla fall kulörmässigt. Eh, och ska prata om ett annat gulsvart lag, men från Borås och Elfsborg. Varmt, eh, varmt välkomna Jimmy Tillin och Johan Larsson. Tackar. Hur eh, är läget mer? Det är bra. Hur, eh, vi, vi hade Tottenham Nyman och han har också varit på ett par upptaktsträffar sen tidigare. Er, eh, är det bara så där det här ska göras, jag, är, jag är, råkar vara lagkapten, eller, eller finns det någonting som är lite, lite kul att gå runt och, och mingla och träffa kollegor och andra tränare och, och journalister och så? Eh, det är kul att träffa gamla vänner framförallt, eh, som man har spelat tidigare med. Och, um... Det är väl det som är roligt här <laughs> ungefär. Jimmy, du håller med eller hur, hur känner du? Ett är inte så många gånger jag har spelat men jag kan inte påstå, men eh, tränarkollegor framförallt. Ja. Ni har, vi, det har vi pratat om några gånger. Ni, ni brukar ju ha någon form av avslutning i slutet av, av varje säsong där ni träffas. Och det, jag vet inte om det är, det är konferens eller bara, bara häng. Men hur Är det någon tränare där ute som du är lite extra tight med utöver bara liksom sådär ja, morsning, hallå innan matcher och så? Nej, Jag tror jag är ganska, um, nej, men jag är ganska med de flesta av dem faktiskt. Vi pratar ja, med allihopa på ett bra sätt. Ni blev tippade på en sjätteplats. Eh, lite sådär strax bakom någon form av eh, topplag top men att ni ändå räknas med lite grann där. Det känns som att eh, ni tycker att det är helt okej okay att få smyga med eller hade ni, tycker, finns det någonting i er som känner att sådär fan folk, folk vet inte hur bra vi är? Du, jag börjar Nej, tar du <laughs> Nej, vi är nog bekväma med vilket som faktiskt. Jag tycker det är alltid kul när folk tror på en. Men hur eller hur, sen ser är det ändå prestationen och planen som räknas och när vi summerar tabellen sen då vet man. Men vi går in med ett ödmjukt självförtroende i säsongen och, och tror på de sakerna vi jobbar med. Om jag riktar mig till dig då, Johan, det var en, ett fjolår där det var lite sådär, ni hade vissa perioder där ni var enormt bra och radade upp segrar. Och så kom ni in i vissa perioder som, som inte alls var så bra. Och det liksom, ja, Nådde inte riktigt så, så högt upp i tabellen som, som ni kanske hade hoppats på. Vad ska ni göra i år för att hitta en jämnare nivå och att liksom göra de där jobbigare perioderna kortare? Ja, jättebra fråga, men nej. Jag, jag tycker vi äntligen att vi gjorde det relativt okej okay förra året trots dåliga perioder. Eh, man kan inte skylla på en stolpträff här och där eller en felstuts. men vi behöll trots allt tron på det, det vi har präntat in under både försäsong och, och de tidigare åren som, som har gjort oss framgångsrika. Och nu var det en, en lite för lång period utan, utan segrar som, som gör att man snabbt halkar efter, men eh, vi ser, jag tycker att vi ser bra rustade ut här på, på försäsongen och, och har fått möta kvalificerat motstånd från Danmark framför allt. Och jag tror att vi, ja men vi har slipat lite på, på vårt höga försvarsspel som gör att vi, vi kanske kan vinna bollen lite högre upp och, och bli, bli ännu lite mer farliga. Jag måste ändå fråga om det, för det måste ju ändå ha varit speciellt med att ni, ni missade den här svenska kuppen och har inte fått den naturliga liksom stegringen in i med, med hjälp av de tävlingsmatcher som blir av det. Jag tror att det är första gången sedan du tog över Elfsborg som ni gör det. Hur har liksom det påverkat upplägget av den här säsongen och vintern som har varit och, och försäsongen? Det måste det ändå ha gjort, tänker jag. Jo, men man får ju det beskedet väldigt tidigt. Man missar kubben. Det var ju mm. länge sedan nu och då försöker man ändå tänka egentligen. Hur kan vi planera säsongen på bästa sätt utifrån de nya förutsättningarna? Det var ingenting vi önskade och vill inte vara med om igen, men det kan hända i fotboll och det händer ibland och då gäller det att se möjligheterna i det. Och då, då åkte vi på två läger och försökte hitta lag från andra eh, grannländerna och få lite prestige i de matcherna så intensiteten blir hög och ändå från fram någon slags tävlingsinstinkt i de matcherna. Sen eh, går det aldrig att jämföra med, kanske med en, ett kuppspel man, om man går vidare i gruppen och slutspel och allt det här. Men det känns ändå som att vi fått till det på ett relativt bra sätt och känns väldigt redo inför säsongen. Johan pratar lite om ett högt försvarsspel. Är det en av liksom, grejerna som ni har pratat mer om och slipat på här under, under vintern? Jag förstår inte alls vad han menar faktiskt. Nej, då. Han skulle inte avslöja någonting. Nej. Nej, men är det någonting som du, du tänker att du ska vrida lite på till i år? Jag tror att man, när vi är i en period så måste man alltid... Det är inte så att våra konkurrenter står stilla i sin utveckling, vad de, vad de hittar på och vad de är bra på. Och det finns många lag som är väldigt duktiga i sin spelutbyggnad. Um, och vi vill ha vår identitet kvar och jobba med de sakerna. Uh, sen har vi även haft vissa saker i våra spelutbyggnad och även i vårt uh, huvudförsvar, och egen box som vi måste bli bättre på. och Där har vi lagt fokus egentligen och ändå upprepat grunderna vi haft tidigare och med snabbt djuplig spel och så vidare. Uh, Johan, jag tänkte på, i, du som lagkapten och som så pass rutinerar vi har pratat om det i andra sammanhang också. Hur ska man få, om vi tänker förra året där det var Bernardsson som var ett utropstecken, Ondrejka ett annat och Ahmed Kassem som liksom enligt, om vi ska kalla den, Elfsborgs manualen sakta men säkert fasas in och sen exploderade Vad, vad tror du att, att de kan bidra med den här säsongen som kan få dem att ta, liksom, både för sig själva men för Elfsborg, nästa steg och, och rikta blicken uppåt? Eh, nej, det är tre väldigt olika personer och spelare egentligen, men jag tror att Alexander Berntsson, hans främsta, eh, vad ska man säga, nyckeln för honom är att hålla sig på planen. Frisk och hel. Eh, Görande det så har vi inte sett en eh, 50 av vad han kan. Eh, Med de elevkliven. Nej, eh, precis. Det är men en spelare <laughs> som kan skapa mycket på egen hand och, och avgöra matcher eh, och verkligen vara tungan på vågen. Eh, både Jakob och Ahmed. Eh, har som sagt var skyndat långsamt och, och Jakob har ju varit, eh, ja, men vi vet hans högsta nivå. Eh, nu ska han visa den oftare och, och vara mer kontinuerlig i det han gör. och Ahmed som har ja, men stått och bankat lite på dörren och, och har sett bra ut här på försäsongen och, och avslutade jättejättebra på hösten. så att, eh, Nu är det dags för honom att visa att det inte var en engångsföreteelse utan visa att han har växt in i den kostymen och nu, nu vet vi vad vi kan förvänta av honom och, och vad han kan förvänta sig av en annan ny spelare för, för i år, André Boman, som det har vi diskuterat från att, redan att han blev klar. Sådär tilltänkt arvtagare till Johan Larsson i ju liksom den, den naturliga och spontana känslan. Hur, hur bra är han med tanke på att han ändå på något sätt spelar på din position också? Ja, nej, Han är jätteduktig. Det är alltid bra med konkurrens. Sen så har jag inte tänkt att lägga av än, så han får eh... Så han får snällt träna sig och bli bättre än mig. Ehm, och är han bättre än mig så ska han spela. Men det är som sagt var upp till Jimmy. Ehm, men jag har som sagt var inte tänkt att lägga mig ner och dö än. Är han bara invärvad som, för att jag, jag gissar att ni kommer spela 4-3-3 även i år. Är han bara, liksom, tilltänkt, behärskar han bara att spela högerback? I Varberg så såg man ju honom på något sätt flankera hela den där högerkanten. Kan han spela högre upp som utgångsposition också i Elfsborg? Det kan han säkert göra, men det är inte det som är tanken. Han, han är värvad som ytterback och kanske till båda kanterna och um, har ju en, en löpkapacitet och uh, saker han på för fina som alla spelare behöver, men i, i hans del att komma in hos oss så att det skyndar långsamt. Men uh, låta han uh, växa hos oss och, och vattna hans egenskaper så han växer in den kostymen att uh, spela som IF som Elfsborg gör och, och allt vad det innebär. Så att jag tror att vi Brukar alltid hålla tre eller tre spelare på två positioner eller två spelare på en position i konkurrenssituation och i det laget vi har. Vi ska avsluta med lite korta enkätfrågor som vi ställer till spelarna i det här fallet så att Jimmy klarar sig undan de här kanske lite jobbiga frågorna. Jag vet inte. Johan du får svara bäst du vill. Vilket lag i serien gör minst antal mål? Det gör BP. Vem tar flest gula kort? Magnus Eriksson. Vem i ditt eget lag gör flest assist? Jag. Vem i ditt lag får sitt stora genombrott? Bestfort Seneli. Vilket lag hoppas du åker ur allsvenskan? Ja... Vad är det här för enkät? Jag hoppas inte att något lag åker ut. Inget lag som är... liksom... Nej, jag har verkligen inget sånt lag. som jag känner de vill jag ska åka ut. Nej. Då får man passa dem. Ja, pass. pass. Eh, Johan Jimmy, eh, tusen tack för att ni tog er hit. Tack, tack. För, för lilla sågen. Det behövde tack. jag. Jag kände ja. att jag blev på tå av det. Mm. Alla tycker så. <laughs> Lycka till i tack. år också. Fan, fan, Tackar. Tack Johan. Tack du och det är inga visor från, från Johan Larsson, men det kan jag ta, det kan jag leva med. Äh, men vafan, vi måste ju känna att vi lever också. Ja, det är ingen absolut. Det är, ingen dag i Han är Jävla skönt att någon röt ifrån mot den där katten ja, ja. alltså. Äh, men hörni, jag tänkte att det är väl läge för mig att bryta in hos dig här nu och säga att all allsvensk fotboll och superettan-fotboll och Serie A och La Liga, allt gött finns inne hos Så skaffa abonnemang där och häng med på fotbollsvåren. För det är en jävla vår vi har framför oss. Från Borås så är vägen ofta kort och naturlig ut till kusten och Varberg. Inte bara för boråsarna som vill fira sommar. Joakim Lindner, välkommen till Tootsvenskan. Tack, tusen tack. Ni är tippade att åka ur av alla så kallade experter och journalister. Hur Det var ganska väntat, eller hur? Det kändes som att du och Jocke tog det med en klackspark. Ja, det var väl ganska väntat. Eh, och samtidigt är jag ganska tacksam att bli tippad i botten också. Eh, man vill ju gärna motbevisa och eh, det har vi gjort de tidigare åren. Då, det, det vill vi göra igen såklart. Jag tyckte ändå man såg en liten irritation hos eh, Jocke på scenen, att han gick upp och röt ifrån lite. Ja, men, ja kanske. Jag, jag vet inte. Han är ju som han är. Liksom. Eh, sen, vi har tappat Simovic. Eh, I och med honom så hade vi ofta eller ibland ett lite mer primitivt spel med lite längre bollar. Man visste man kunde slå upp den på honom och han, han löste den, han vann en frispark, han tog ner bollen. Eh, nu har vi inte honom kvar så att nu har vi väl i alla, alla fall på försäsongen gått lite mer till eh, lite mer bollinnehav och, och possession. Jag gjorde ju vårt eh, lagspecifika avsnitt om Varberg. Vi släpper ju ett sånt varje dag nu fram till ska börja. Och Min spaning var att det jag har sett i kuppen och så än så länge är ett Varberg som ska försöka spela lite mer än ni har gjort förut. Jag tycker det ser ut som det i alla fall. Så min spaning var ju att ni kommer göra minst 40 mål och släppa in minst 40. Eh, vad ger du den spaningen? Ja, alltså, jag har ju kommit till en punkt nu där jag, liksom, jag struntar med hur det ser ut på plan. Jag vill vinna matcher. Sen om vi gör det med, med possessionfotboll eller med grisafotboll, jag vet inte. Men jag vill vinna matcher och liksom utifrån den spelartruppen vi gör ska vi göra det bästa vi kan för att vinna matcher. Jag, måste... Jag bara bryter in. Att, för att nu har vi varit här liksom hela dagen idag, det har varit lite paneldebatter, det har varit samtal om, vi har pratat om åldersstrukturer, SEF har hållit föredrag, eller konsulter som SEF har anlitat, hållit föredrag om truppstruktur vad gäller ålder och vi, Rydström har fått, fått vara uppe och prata på Session Fotboll och allt det här. Varberg är ju liksom, och jag säger ju det med, med viss form av värme. Liksom, Varberg är ju kanske inte det lag man tänker på när man pratar om den här typen av grejer. Tycker du att det har gått lite liksom inflation i att alla ska nu ha så, alla ska ha bollen? Alla ska, ska spela med bara 21-åringar som, som trillar och, och spelar kortpassningsspel? För som du är inne på, i slutet av dagen, det är ju resultat det handlar om. Ja, alltså, ja, inflation och inflation, men ja, det är mycket fokus kring det i alla fall. Uh... Jag vill vinna fotbollsmatcher. Sen är det klart att får man välja så är det klart man vill att, att man ska ha 100% av. och de får inte röra bollen motståndarna, men så är det ju inte. Men liksom en tre poäng och du grisar in en boll 90 om det, det är lika mycket värt som du spelar ut motståndaren att ta tre poäng, om mm. ni förstår mig rätt. Mm. Våran husdåre, Jocke Hanes, säger alltid irriterad på att alla pratar om spelidé hela tiden. Jag känns som att du delar den irritationen. <laughs> ja, men det, ja, det är mycket snack runt det i alla fall. Liksom. Eh, ja. Ja, men man, man kanske glömmer, liksom, vad, vad går fotboll ut Vad är grunden till fotboll? Jo, det, det, är, liksom, det är springa, det är kämpar, det är tacklas, det är dueller. Man kanske har kommit ifrån det, det lite, egentligen. när man pratar om allt andra. Det är en naturlig övergång till, till det, det jag tänkte på. faktiskt. Alltså, den inställningen som Jocke sitter här med, det ska alltså krocka med PSG och Brasilien under ledning av Jocke Persson. Hur fan ska han <laughs> förhålla sig till det? Jag pratade med Jocke för några dag sedan. Han hade sett PSG, Champions League var det va? Ja. När de har, liksom tre... well, ja, exakt. de har tre spelare som går där uppe som inte deltar i något slags pressspel, liksom. <laughs> Känns Känns som att Jocke ville gräva ner dem i Apelviken. Han ja, ja, ja. alltså, och på sånt och det hade jag också varit. Liksom... Man har inte råd med det helt enkelt. Sen är det är klart om de om de spelarna man har där uppe gör liksom en 3-4 mål kanske, ja men då är det okej. Okay. Men annars har du inte råd med det. Liksom. Nej, de har ju aldrig varit nära Champions League så att, uh, uppenbarligen har inte ens PSG råd med det. Nej, och framförallt heter du Varberg och du tippade sist, du har du absolut inte råd med det. <laughs> så det. Det är därför det blir kul att se nu med de här Brasseförvärv Brasse och sen då från just PSG, ska in i det där. Ja. Det, ja. Finns det någon, kan du, är det någon av de här, för det var ju också Jocke Persson lite grann inne på på scenen, att, uh, vi utifrån vi har, vi har nog inte riktigt koll, kanske med all rätt för att det är väldigt liksom svårscoutade spelare för oss utifrån. Är det någon av, något av nyförvärven, av de man inte riktigt har koll på, som du tycker har stuckit ut hittills? Ja, vi var på, på Spanien nu en vecka på träningsläger. Eh, kom, kom hit igår precis. Eh, och Då var det en spelare som hade skadats som heter Pusic som eh, blixtrade till väldigt mycket på lägret. Eh, Fina kvaliteter faktiskt. Jag hade ingen aning om det själv att den hade de kvaliteterna. Så att det kan vara ett litet utropstecken. En liten rek här inför... Ja, ja, vi ja, lever ju ja, i fantasytider. Fantasy och ja, och ja, exakt. Jag, vi uh, vi, vi har, jag har haft någon form av uh, enkät uta i slutet som har mottagits sådär, får man väl säga. <laughs> uh, Johan, Larsson, Johan Larsson sa att det var det värsta han, han har hört. Jag tror att vi steker den helt faktiskt. men, <laughs> men, men, men där var, En av frågorna var vilket lag som kommer få flest gula kort. Eh, eller vem, vilken spelare, och där bollades ju såklart både Varberg och, och du upp och, och sådär. Kommer ni vara lika elaka som ni har varit tidigare? Ja, sen tycker inte jag vi är elaka kanske, utan vi, vi spelar väl på gränsen någonstans eh, och sen går vi över den gränsen fler gånger än andra lag kanske. Eh, mm. Men det var ju det som, tillbaka till det jag sa innan, vad liksom, handlar fotboll om i grunden? Det är springa, det är vinna dueller, det är tacklas, det var jobbigt. förstöra för motståndaren. Det är, ja. Det är grunden egentligen. Jag tänker en enkätfråga från mig då. Du är en av de som jobbar i klubben eh, som försökte kränga på mig en tröja när vi jag var, vi var där. vi har lite då. lediga skyltar och grejer om du är sugen. <laughs> finns TV-läge 1 och allting om oh, du är sugen. Ja, men jag, menar, det är, jag tänker, Hur mycket kostar det för mig att få en liksom, bra sponsspot i Varberg? Jag vill du ha en, skilter, jag ha, sitta ja, men en skylt? Ja, en skylt. Tapper bara vill jag att det ska stå. Ja, men det, vi kan nog komma över ett, ett bra pris, det, det kan vi göra. Det ja, då vi. hörs vi efter. Sen. Ja, det var innan jag, jag tar det efter. det. Ja. <laughs> det går så jävla bra. Ni tapper ska in och sponsra Ja, Boys. det här gillar vi. Ja. Vi behöver pengar. Ja, ja, men det, så är det. Uh, Jag hoppas inte min sambo lyssnar nu, för då är jag fucked. <laughs> <laughs> det finns ju, finns ju ett par andra lag som, som också tippas ner. Vi har BP såklart, Degerfors och, och, och så. Vi har skämtat lite om det, men, men... Hur, hur liksom hanterar man den här typen av, att media ändå har den bilden av er att uh, här och nu ser vi er som, som, som allsvenskans näst sämsta lag. För att, det är nog så man får se det. Hur, liksom, hur tacklar man det internt? Jag är det bara som tändvätska egentligen. Det tror jag mm. de andra grabbarna jag i laget gör också. Eh, sen hade det varit konstigt tror jag att media hade tippat oss högre egentligen med tanke på förra säsongen och att vi fick kvala. Mm. Eh, nej, men jag, jag ska komma tillbaka till Varberg nu sen imorgon, så ska jag printa ut det här mediatipset så sätter vi upp den i ja, det är väl en klassiker ja, att göra? Ja, men det, uh... det har funkat tidigare för oss, så det tänker jag det kör vi på. Men har man lärt sig något av förra säsongen där, För att vi och Kanske ni, och väldigt många tänkte ju att ni typ var klara. Och sen gör Degerfors den hösten de gör, som ju, den är ju omänskligt bra, de, de tar ju poäng eller vinner typ varenda match. Har man liksom, i efterhand kan man känna att fan vi kanske slappnade av lite och lät dem, för att det var ett gap Nere i augusti där liksom. Har, har man lärt sig något av den hösten? Ja, ja, ja och nej skulle jag säga. Eh, alltså det är ju klart att det, det kom en stress där när, när vi såg liksom att Degerfors, som kanske var lite borträknade, började ta tre poängare eh, Vecka ut och vecka in. Eh, sen liksom vi tog ändå 31 poäng. Eh, brukar räcka till nytt kontrakt utan kval. Mm. Eh, nu gjorde det inte det. Så att, eh, det var bara att gratulera Degerfors till deras höst. De gjorde det jättebra. Eh, det blir eh, spännande att följa, följa Varberg i, i år. Tusen tack för att du tog dig förbi det här båset. Du ska få gå vidare och, och svara på fler frågor gissar jag från andra journalister. Men eh, eh, på återhörande. Tack grabbar. Och skylten där Tapper, den tar vi sen. Ah, då. Den, den, den tar ni efter sändning. Tack Jocke. Okay. Jag blir väldigt nyfiken vad Tapper har i lön här på, ja. på, på Svenskan. Han är på, liksom bollar ah, det, det går så jävla bra nu. Ja, jag och Svanen har en egen liten side business. <laughs> det är Uppenbarligen. Det ver ver verkar som det. Eh, det var alltså Varberg Boys. Vi ska se vad vi har här next. Det är, eh, om, om det här schemat stämmer så är det Kalmar FF. Mm. Eh, så får vi se vem, vem Jocke Hanes har skickat in. Om det är, är tränare Henrik Jensen eller är det Simon skrab. <här> Simon <Skrubb här> eller målvaktare Ricardo Friedrich? Det är Friedrich som. Jag har sett att folk lagt ut det på Twitter så jag kan ändå nämna det. Ska vi eh, den, att det var ju ganska roligt att eh, Kalmar skulle skicka eh, Simon Skrab och eh, Henrik Jensen då. Uh, och så kommer de ju upp mot scenen, då står det ju Simon skrab på skärmen men alla ser att det är Fririch, målvakten. Och sen i det här schemat som Frick och discovery gänget har, det är ju grejer hela, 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 hela tiden. Så hon läser ju liksom sitt manus och sa... Uh, Hälsa och Simon Skrabb välkommen. Och Simon Skrabb, vad tror du om säsongen? Och ja. alla där inne sa nej! <laughs> ja. Jag vill säga att det var, det var ju liksom inte hennes fel. Det är ju, vi skulle ju kunna göra exakt samma sak här för man sitter med 10 schemat. Liksom. Ja, vi, så så jag men... börjar bli orolig här mot slutet. Vi, har inte heller, vi hann ju inte heller äta jag och Kalle. Ja, det, så det, så i det, i det börjar kurra i magen, Blodsocker börjar bli lågt. Uh, så om... vi får väl se om jag kallar... Chatten är så att du ska inte banga Ja, <laughs> <laughs> de tycker att jag ska fortsätta. Ah, ja, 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 ja. <laughs> vet du vad, vi har så här, Efter Kalmar, i och med att nu blir det ju någon form av engelska gissar jag. Mm. Efter det återupptar vi enkäten. Jag tar ju inte på uppstuds på engelska. Det kan <laughs> du fetglömma alltså. Jag tänker att vi har en fin såhär, vi får ha en omröstning sen, vad som har varit svagast. Min, mitt assist-quiz eller din enkät. De men är den och... så svag? Nej. Ja, men två, du vet att ingen kommer svara på vem hoppas du kommer att åka ur? Men Johan Larsson har också hört den 1634 gånger. Nej, han jag och Johan Larsson, och vi, har en dag, och vi har också vår lilla... Liten han har varit tidigare. Liten bil Liten bil upp på sen. Nej mm. men vi har vår relation <laughs> så han väl att han, kunde, han kan sätta dit mig lite grann. Det är okej. Okay. Det är helt mm. rätt. Eh, vi får se. Vi kanske tar den på vissa där vi känner att här kan vi få några roliga svar. Vi kommer inte ta den på tränare. Det var därför ja. vi inte alls körde den mot eh, Torstensson. <laughs> för att eh, tränare, där snackar vi verkligen sarg ut när det kommer till andra lag, vilket ju några av, av, av frågorna Så bygger det. på. Det vad säger... ska lyssnarna veta också att eh, det står alltså i körschemat nu fem minuter, diskutera Agnes enkät. Det blir ett bra podd <laughs> Vad va ja. säger... Ska vi ta in från... När vi ändå har lite lucka. Vad säger chatten? Ja, vad Hur... säger chatten? Det här är också dåligt för Kalle hörs väl inte in i sändningen? Ja. ja, men då kan vi... Nej. Han skickar. Vi skiter istället. i det. Jag ställer istället uh, uh, frågan till, till vad ni tror om, om Kalmar. För det är också ett, uh, ett lag som är svårbedömt på något sätt. Mm. Uh, vi mm. målade fan på väggen i, i november där däromkring. Mm. Men de har väl hoppat upp rätt rejält sen dess. Tippade liksom. sju av, uh, av de allsvenska experterna. Uh, Jag så. lägger nog de sjua, åtta. Där någonstans också. Jag skulle säga att de... Jag har ju pratat mycket om att jag tror att IFK Norrköping hamnar där. Men jag tycker att Kalmar, IFK Norrköping, typ Mjällby, typ Värnamo. Alltså det kommer vara någon slags mittengäng i mitt huvud. Sen kan alla de lagen överraska åt olika håll säkert. Men det, det är så jag ser det. Det får vi ju svar på nu. Ja, mm. Rikardo Friedish, or oh, AKA Simon Skrav, <laughs> warmly welcome to uh, all <laughs> yeah, the yeah, yeah. uh, <laughs> Nice to be here with you guys. Yeah, Nice have to you, have you here. Have you heard from uh, from Simon about the, the? No, no, I haven't checked my phone, but uh, we're gonna have some jokes in the locker room for sure. <laughs> uh, I, I, I can bet that. Uh, what's your opinion on uh, the the ex experts' tips about Kamarafef at uh, place number eight? Is it too rude to say I don't care at all? Uh, no, no. <laughs> most of the players uh, yeah. say that. So. Uh, for, for us, it doesn't change. Uh, I think Kalmar is in a position where you can always be like an underdog if you succeed. So, yeah, we can take advantage of it. So, it doesn't really matter. Of course, we, we need to do our, our homework, and that's what's going to bring us the, the results on the pitch. Uh, a lot of people thought you were leaving after last season when you did amazing season. Uh, what made you stay in Kalmar? Um, i I'm, I made the decision when I signed a contract. I signed two two plus one year uh, contract with Kalmar. So now it, it's out of my hands, uh, and Kalmar has has to make a decision, and and I respect that. And for uh, as long as I, I stand, uh, represent Kamer FF, I'll be fully committed to them. So I'm not wasting any any energy in what could happen. Yeah, I I am where I am, and and I'm happy. My family is really happy. Kamer, and so, yeah, I'm here. I'm in Kalmar and yeah, I'm playing for for them this season. Yeah, because when we look back at, at uh, the last season, you came basically out of nowhere. People were starting yeah. when you were announced as the new signing. People start Googling, like, who is this Brazilian goalkeeper, yeah. <laughs> you know, uh, connected to Buda before yeah. and so on. But immediately, it, almost in the beginning, with Henrik Riedström as, as a coach, he introduced you as an old school liberal, like an extra defender yeah. in terms of your uh, footwork and so on. How uh, How was that season for you? And was it kind of surprising in any way that people like oh who is, th who is this guy i think, I think it was uh, you guys who came up with uh, is the noyer of uh, swedish football <laughs> or something <laughs> I, I think I, I saw something on social media that was funny um, when, when i decided to come to Kalmar, it was um, really important the way Kalmar wanted to play and i could see that riedstrom was open to, to have a goalkeeper with, with those uh, skills and able to, to, to play as a sweeper uh, and I always saw myself in that position. Maybe I wasn't able before to play at my full, let's say, perform at my full, yeah, top, top, top performance, uh, because uh, that what, what, was not demanding for me those kind of skills. But the way he wanted last year, he, he fit me well, and and it worked. So, and I had fun. I think that's that's the way I see me playing, and that's the way I see. Yeah, the ne next uh, generation of goalkeepers playing. You cannot uh, be away from the game. Honestly, that's how we will, will we see see the same kind of uh, goalie uh, this year with uh, with Jensen as with uh, Henrik Edström. As long as I'm the the number one, yes, <laughs> uh, of course, uh, of course, we have to make some adjustments and yeah, some way somehow we're gonna we're gonna play in a different way, uh, but yeah Jensen is very open to try to bring the best of every player, so he know, he knows what has worked last year and he is, is not willing to change that. He's just adding even more. so we're going to play even more direct um, sometimes in the games uh, so I think he it, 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 it can it, we have everything in place to to, to perform and for myself, I have a good season, but especially as a team that we're going to succeed. Mm. I was wondering about uh, also your go goalkeeping type of, of skills and so on. How was it to communicate this type of, this type of goalkeeping to, you know, what we call like very classic center backs like Rasmus mm -hmm. Kostet and Lars Sätra who, who weren't maybe yeah, yeah. prepared to that kind of style? To, to I think we, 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 of course, we we have to go through a process where we you need to build that trust and and I was always trying to to give them the confidence that okay, I'm I'm here I'm covering your back so you know that I'm I'm coming, protect me and I'm gonna take the ball, and, and it was just a perfect match in that way mm. and yeah we all, you can see in the results and you can see in the performance that we were very comfortable playing, playing like that but. As everything, you need to accept. You need to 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 build the trust, and that comes with time. Uh, it was not like uh, like this. Uh, Preseason we struggle. I, I even have a, had have, have had like a lot of criticism. Like, okay, what is Ricardo adding to common ff at this point? But I knew that uh, it, it could come. But uh, we also, as as a team, we we had a, like, a clear target where we want to be, and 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 you saw at the end that uh, yeah Four, mm. 14 clean sheets is not is not yeah. something new the number speaks for you. Yeah. yeah you should take for <laughs> granted so yeah. yeah. Uh, on the other side of the pitch we have your new signing Rajović, that we all been very impressed by uh, what's your first uh, impressions of him i've been asked uh, today a lot who's going to be the top scorer i'm saying that he's going to be the top scorer uh, of course at the end of the day we don't know that but he has the skills he has the capacity he has the mentality I think it's, it's up to us as a team to create those chances where we can put him in in those uh, positions because he's the kind of striker. you Give him three three good chances, he's gonna score twice. You know, mm -hmm. so um, I'm I'm excited excited to see to see how how he's gonna perform in a, in a new level. You We're know, gonna face tough defenders and, and so on but he has the capacity and has the skills yeah because we remember when he also when he was announced he was like yeah i'm going to be the top scorer of the league i'm going to score 25 yeah, goals yeah. or something <laughs> like that he, he is that cocky yeah <laughs> you have to be right but he he's a great finisher i can mm -hmm. say it. any other player in, in, in kalmar that you think will be like uh, uh, the next coming star this season you know when we talk about kalmar cal we, we don't have that in us to, to, to have stars i think our biggest strength is, is, is the whole group how we work together and then at some point someone is going to shine I, I got a lot of credit last, last, last season because okay you're the goalkeeper you're the leader of defense and you have so many clean sheets but i always try to make very clear that it was like a, a teamwork starting from the, from the forward down you know uh, but I, i'm very excited to see noah shamon he always had the skills. I think he has more the the, the, the maturity to play now. And uh, Simon Skraba, uh, I, I think uh, all the players I think will perform better this season. It, now You know the new ones. Uh, you have Neta bai, he also has the skills. You have Axel Lindau. He gets more more chances. He's gonna yeah. If he can play on his strengths, he is very dangerous and can help us. But we need to be stable. You know, it's a long, long season, uh, and I think if we can be stable from there, then we're gonna have some players that are gonna shine. Uh, Ricardo, thank you for passing by and good luck yeah. this season. Uh, say say hello to, to Simon from, uh, from yeah. all of us. Thanks <laughs> uh, I think he he, he feels very pretty today. <laughs> <laughs> I, I, I think so as well. <laughs> thank you, Ricardo. Uh, thank, thank you so much. much. Thank, thank you. you. Det var Kalmar FFD, Markus Tapper. Ja. Ditt, eh, ditt hatgäng eller? Nej det har ju vänt nu. Ja, just det, det har vänt! <laughs> Herregud, just häng med det. i svängarna. Ah, det har så jävla fort. Ah, nej men jag, jag tycker att det fanns frågor. vi hade ju frågetecknen och jag tyckte vi, var rätt, vi hade rätt att ha dem så att säga. Alltså, Det de blev av med och det som kom in som man inte hade någon koll på. Men ju mer man har sett dem så är det ju, det är ett bra lag. De kommer troligtvis komma över halvan och det är bra. Alltså man kan inte förvänta sig att de ska fortsätta komma fyra varje år. Alltså så är det ju bara. Kommer de sjua i år så är det ju en bra säsong. Alltså verkligen. fortsätta bygga verkligen. och fortsätta stabilisera och sådär. Och jag, jag tror verkligen de kan göra det. De har de ändå behållit en hel del bra spelare och Rajovic ser galet bra ut. Och, och som Ricardo säger också så det finns ju Faktiskt sparkapital i Simon Skrabb och eh, några som man har haft koll på, som han säger också. Mm. Alltså Det finns en del som inte riktigt har lossnat än. Det har ju varit mycket Oliver Berg och förra säsongen var det mycket Nanasi på hösten. Så, där. Mm. så att, visst finns det sparkapital och vi ser de ganska bra ut. Så här. Jag, ty jag tycker att de åker mot Mjällby på straffar, en sak. Det betyder inte att säsongen kommer bli dålig därför. Liksom. Jag, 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 jag tror de kommer göra det ganska bra. Faktiskt. Ja, Det är som jag pratat om innan, alltså, man ska inte glömma vad Kalmar har varit heller. När man var liksom, i den här ökenvandringen under Magnus Persson. och De här ikoniska klippen efteråt. Ändå med, liksom, supportrar och tränare står och liksom, frustrationsvrålar ut äh, ångesten. Och kvalar sig kvar två år i rad och brage och allt vad fan det är. Och ändå, liksom, om man når den här, den här placeringen i tabellen. Man börjar om med Rydström. och Det är inte liksom så här det är inte bara Rydström och nu när han försvinner så försvinner allting. Ersättaren är liksom i paritet. Det är en liknande typ av fotboll och det är också fokus på det här att, som Ricardo är inne på. Att kollektivet, att förra året var det berg som blomstrade. Det var Nanasi som avlastade där. att det fanns liksom så. Nu, liksom, nu är ju förhoppningen och tanken Noah Chamoun. Är det Isak Bjerkebo som hittades i Malmös U19 som ska bli the next big thing? Romario ser... Han fyller för fan snart 50 och ser fortfarande <laughs> ut som att han är 22. Så det, finns ju, det finns ju väldigt mycket där. Mycket bra att ta av. Sen hur långt det räcker. Och det är för att Ta den trötta klyschan. Liksom att bara för att Kalmar går framåt och utvecklas och blir bättre så står inte de andra och stampar. Jag tror att det är för många lag ovanför som ska... Som behöver falla ihop för att Kalmar ska hamna i en topp 3, topp 4 Så att sexa, sjua, åtta, den regionen är, är rimligt. Ska jag, säga. Mm. Ja, och så, jag håller med. Alltså, det, det är väl jättebra för Kalmar FF. Alltså, det, jag, jag skulle nästan sträcka mig till att... Ah, Okej, okay, sjua kanske inte är en överprestation, men så att blir Kalmar sexa då skulle jag säga att det är en överprestation. 100% procent. Då ska de också ta sig förbi lag som... Då ska de alltså vara före lag som Elfsborg, Peking, mm. Göteborg. Fan vet jag, kanske AIK. Mm. Alltså, det är den typen av lag de, de tampas mot då. Och, herregud, de kom fyra i år, eller i fjol. Så att mm. De har ju visat att, att de någonstans har tagit sig tillbaka mot någon form av toppskikt liksom igen efter många tunga år. Men, men blir, man, blir, man plats, alltså, jag, blir man plats tio till sex så, mm. så, så, så tycker jag att Kalmar har gjort en klart godkänd och nästan bra säsong. Fan, det är många av frågeteckenslagen som har stabiliserats upp tycker jag, på ett konstigt sätt. att så här... Jag tycker nästan att så här, om du tar från plats sju och neråt där. Alltså IFK Norrköping, IFK Göteborg, Mjällby, Kalmar, Sirius, whatever, Värnamo. Alltså ett av de här lagen kommer ju vara indragna i kvalsrid typ. mm. alltså det, det är ju svårt att veta vilket det kommer vara. Även om det lutar mot IFK Göteborg just nu kanske. <laughs> men, men jag tycker det är så många stabila mittenlag i serien nu. Ja uh, håller med. Håll med. På tal om IFK Göteborg, Kalle Nilsson. Jag har alla. en liten hälsning från chatten här nu. Uh. Du, du gjorde dig själv odödlig här med I can bet that. Tydligen. <laughs> Okay, ja, det, är ja, det är otroligt. Ja, det var faktiskt fint. Uh, så, så, så fort okay. kan det gå. Ni ser, nu, nu är det finbesök i studion. Jag tror att ja, Tapper ska, hoppar ska, ska, ja. ska hoppa ut. Och så ska vi få Jesus. Henrik Rydström på ena kanten och Anders Christiansen på den andra. Ni får välja. Jag tar ja. ja. uh, AC, AC <laughs> sätter sig här och Rydström, uh. Rydström till höger. Det känns, uh, ja, det känns hur många, bra. Hur många vi, vi pratar lite om uh, hur många lyssnare vi här. Vi går inte uh. för under 200 000. Alltså, ja, alltså, vad har vi veckovis nu? 140 000 oh, ungefär i veckan. Att <laughs> <laughs> det är trots allt Malmö FF vi har att göra med. Den blir dyr. Jag skickar Reining efter Det förstår jag. Måste jag ha den här på eller? Nej, det måste inte. Du gör som du vill. Du gör som du vill. Jag, börjar, jag börjar ställa frågan till, till AC. Ni tippas på en tredje plats mm. i det allsvenska tipset. Du som har varit med länge och Bortsett från i fjol, du har varit med och vunnit väldigt mycket med ditt Malmö FF. Hur reagerar du? Bryr du dig någonting om att eh, experter och sånt har er först på en tredje plats? Nej, det, det gör jag faktiskt inte. Eh, för om du är i Malmö och man känner till Malmö så finns det bara en sak och det är att vinna. Eh, och det ändrar sig inte på tvärtom kanske, men att man blir sur i Allsvenskan. Eh, så, men det ska bli roligt för första gången kliver jag in i allsvenskan, där vi inte är favoriter. Äh, vi kan ju åka till Tele2 och spela mot Häcken, jag vet inte vad deras arena heter. Äh, Bravida! Okej. Okay. Äh, och, och inte vara favorit. Äh, inte vara favorit till att bli allsvenskans mästare. Det är en ny situation för dig. Ja, exakt. Så det ska bli, det ska bli roligt att äh, se hur det blir. Hur känns annars formen för, för din del? För att det har varit ett fjolår där du var lite in och ut, lite skadad och, och så. Nu inlett kuppen Visserligen uttåg mot Djurgården, men jag tror att alla här i det här rummet såg vilken kvalitet du håller. Vad, vad kände du för egen del inför 2023? Jag känner lite att det har blivit lite en, ett synonym på äh, att vi var dåliga sista året, att jag också var, var dålig. Äh, och jag tar såklart så mycket ansvar jag kan. Äh, på Det sätt vi presterade sist år det vet vi också det var acceptabelt i Allsvenskan. Men äh, man kollar man lite bakom om matcherna och lite mer djupt så, så tyckte jag jag presterade på ett acceptabelt sätt och inte som om jag var färdig fotbollsspelare. <laughs> och Det är väl också därför att jag fortfarande presterar. Äh, men så har vi också fått ett sätt som, som äh, jag tror att vi kan vinna äh, flest matcher på, på, på lång på sikt. Äh, och det gynnar, tror jag, också mig och mitt spelsätt, äh, så jag också kan hjälpa till att, att bli en ny fotbollsspelare igen. Innan vi släpper in vår Malmöexpert Josef Ladan, börja med, med, med dig Henrik. Vi hade Glenn Riddersholm som andra gäst här idag och han pratade om någon form av liksom, skala hur långt fram Glenn Riddersholms IFK Norrköping är på en 10-gradig skala. Han satte dem på en and, liksom andra plats på den tiogradiga skalan. Väldigt långt kvar tills han på något sätt tycker att han har implementerat det han vill implementera. Om jag ställer den frågan till dig, hur, hur långt fram är liksom Henrik Rydströms Malmö FF? Eh, ja, jag skulle säga att de här... sätt vi har kunnat köra på i två månader så har vi, gjort, har vi kunnat göra många, många saker, mycket mer än vad jag trodde. Samtidigt så är det vissa saker ser man inte än. Jag vet att man kanske ser det, jag har inte att exakt när man ser det. Liksom. Så på det sättet så är vi längre fram på skalan. Sen, sen Jag brukar väl mer jämföra det med jakten på den där skatten vid regnbågens slut. Du, liksom, vi kan säga att ja, men vi vill dit och sen när vi kommer dit och vill vi ytterligare lite. Någon... Och sådär, mm. eh, så eh, jag, jag vill inte sätta någon, någon eh, siffra på det. men att jag är jäkligt nöjd med hur, hur gruppen har, har reagerat och svarat på det vi vill göra. Sen är Det så här, jag, jag kan bara, det, jag, det blir alltid folk så här Henrik Rydströms fotboll, den är ju, det är ju Malmö FFs fotboll, liksom, där fotboll ihop med till exempel Anders. Det är ju vi som skapar det tillsammans så, så mycket som möjligt. Sen måste jag ta ett beslut men det har varit en, liksom, en av de roligaste bitarna hittills att spelarna vill vara så delaktiga och, och att vi kan se till att vi gör något tillsammans. Ja. AC om vi tänker på. Du var inne på det lite, lite så här med glimten i ögat lite från förra året att folk hade kritik och sa liksom att nu är Malmö slut och nu är AC slut. och så där. Samtidigt, om vi tittar på vad som har hänt här sedan januari och hur du har sett ut. Känns det som att den här AC-glöden kanske är starkare än någonsin? Delar du den bilden? eller är det... Nej. Det är samma? Ja. Var... ja men det, och det är det jag är lite trött på, att man inte får lov att försvara sig. Här. Jag vet inte om det är svensk mentalitet, men han lär sig en diskussion istället för att der är någon liksom säger att ah, han är dålig på det här, eller han är omotiverad eller han är trött. Eller... För det är ju inte faktum, att jag hörde i det redan 2021 20, 20, äh, inför Allsvenskan, för vi rör, åkte ut i koppen. Mm. Och sen gör vi i Malmö, och jag gör min bästa säsong någonsin kanske, äh, och vi blir mästare och går till Champions league spel. Men fortfarande är det inte riktigt bra. Äh, en säsong som jag spelar bättre än säsongen innan. Alltså, så, så den där negativiteten där har varit, man har bara väntat på att Malmö skulle liksom, ramla, äh, och den, den kom sista året och så fick vi också äh, kritik för kanske fler säsonger. Men, men så är det, när man, när man är med till att vinna, och man är med på toppen så får man ro och så får man också acceptera den ris det är äh, efteråt. Äh, och det är en del av gamen, och det, det förstår jag också. Men... Men varje gång jag kör in till träning och varje gång jag kör hem från träning så, så är jag tacksam för att spela fotboll och tacksam för mitt liv. liksom äh, älskar, älskar det moment jag är i. Och Det gjorde jag även sista säsongen, även om vi förlorade rekordmånga matcher. Äh, mm. Så min motivation är fortfarande detsamma äh, till fotboll och det, det tror jag alltid det den kommer att vara. Mm. Hur, mycket, hur mycket anpassar man? För att jag menar... Många, många tycker att du, du liksom kanske står för det mest taktiska. Du fick vara uppe med, med förbundskapten och, och Jens Fjällström och prata taktik. Många ser dig som en taktisk tränare, om man nu kan säga så. Men hur mycket, hur mycket anpassar man ett lag och ett spelsätt? för Du har ju ändå en del filosofi, att så här vill jag någonstans. Det är en grund till hur mina lag ska spela. Sen förstår jag att man vrider på det beroende på vad man har för material. och så. Men när man har en, en sån spelare som, som Anders, som i liksom sina bästa stunder är bäst i serien, hur mycket liksom anpassar man sitt hela spelsätt utifrån att få ut så mycket som möjligt av en spelare som AC? Jag tycker ju att Anders är, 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 är jäkligt bra även i sina mindre bra stunder. Absolut. Så Absolut. Det är inte bara de <laughs> bästa. För Det är en grej om man bara lägger in som jag kan addera i diskussionen. Jag menar, Anders är ju också en, en, en ledare. När vi, när vi pratar träningar i, ja men en, en kall jävla jan, januari dag så, så, så vill ju Anders vinna på den träningen. Och han, vill markera. liksom sådär, va? Så det, är ju, det är sånt som glöms bort, för man tittar ju på, kanske på poängen han gör. Han liksom. gör massa saker som inte kanske syns där. Eh, men sen är det ju så, fan, jag tycker min, mitt huvudansvar som tränare, förutom att vinna, alltså ett vinna, men vilka spelare har jag? Hur kan jag, sätt, hur kan jag göra så att Anders får göra sina bra grejer så ofta som möjligt? Det är ju det är det, det handlar om. Eh, och sen så är det så här, jag, jag, jag håller Anders fotbollshjärna högt. Så, så då blir det lite min roll att vi kan skapa en struktur så att Anders kan få vara på sitt sätt så mycket som möjligt. Så att om han gör någonting som han känner, fan det Sen, sen gör ju inte du, nu säger jag så här, du gör ju inte någonting bara för din egen skull heller. Men det ska kunna vara så att du känner att fan jag vill droppa ut här. Ja, men då behöver jag en struktur så att han kan göra det. Så att det inte bara blir skit för att han gör de sakerna. Men det, det försöker försöka vrida på hela tiden och hitta sätt hur vi kan då Få bort våra brister, dels genom träning, men dels genom vår struktur. Och sedan använda våra styrka så mycket som möjligt. Jag tänker på, Henrik, om vi jämför med förra året. Att det, Den här typen av lyxproblem med att du har, som vi ser inne på, AC. Men du har ju också 22, 23, 24, till och med, nästan på försäsongen, 30 pers. Mm. Som har potentialen, eller är på den nivån, att de har den eller den, den liksom, hur ska jag säga? Skickligheten i kroppen. Mm. Hur blir det för dig att hantera det här? För Det är ju också en, en ny situation jämfört jämförelse med Sirius och Kalmar. Ja, mm. eh, samtidigt är alla grupper på något sätt har sin, har sin dynamik. Men eh, det har väl varit en sån sak som jag också försökt fokusera på. Hur kan vi skapa en, en, en grupp av oss där vi, där vi ändå slåss för varandra? och Även om du inte startar den här matchen, vad gör du när du kommer in? Vi kan ta Martin Olsson som ett exempel. som eh, Erfaren, rutinerad, hade en liten tuff start på, på säsongen. Jag markerade genom att vi tog bort honom från någon träningsmatch. Hur har han svarat på det? Jo skitbra, han har kommit in i match och kört. Liksom. Och det är ju det det den typen av som, grupp som vi måste, måste skapa. Och sen blir det ju jag och mina tränarkollegor som får försöka motivera och skapa ett utvecklingsklimat där det kanske... Sen blir det så här, som spelare, vill du spela varje jävla match, du kommer bli besviken. Men vad gör du av den besvikelsen? Så det är ju någonting som jag tycker är kul också. Det är ju någonting jag ser utveckla mig som, som tränare. Men jag är ju inte ensam med det. Jag har ju Nicola, och jag har ju T, och, och Jonny och många runt omkring mig som, som hjälper till med det. Liksom. Så jag har inte sett det som ett problem. Tycker, sista frågan till, mm. till AC bara innan vi ska ta in Brommapojkarna som står och väntar. Vad, du som har varit med länge. Då, vad, vad talar för att Malmö kommer ha en riktigt bra säsong? Eller så här en Malmö-säsong igen. Då, för att det, det är den höga nivån vi har vant oss vid i modern tid på något sätt. Att det inte blir som, som i fjol. Att det ja, när, man, på. Man, när man blir mästare och har gått till Champions League och det är inte, fortfarande inte tillräckligt bra. Så, så har man högt <laughs> <så har man, laughs> <så har man, laughs> till, till kronen, Men men äh, nej, men jag tycker redan vi har sett... Äh, vi, man ska också komma ihåg att det tar tid liksom, att bygga det sätt som vi gärna vill spela på i Malmö och som, som tränarna också gärna vill ha. Kollar du till exempel, utan att vi ska jämföra oss med varken Guardiola eller Ateta, de flaskar sig inte bara på två månader och så blir de bäst. Jag tror Arsenal har använt tre säsonger på att komma dit de är nu. Äh, och Det är inte för att jag säger att det tar tre år för oss, men, men det kommer ju liksom till att ta tid och det är inte bara två månader eller tre månader. Du, vi ser ju också att vi är bra 45 upp i, på Betongarenan i Tele2, men, men vi har inte tillräckligt bra till att göra det i 90 minuter. Men att vi kan göra det på 45 redan på två månader, sen tror jag det blir otroligt positivt resten av säsongen. Och Det är också därför jag äh, är äh, överbevisade om att vi, att vi vinner allsvenskan. Äh, men äh, så är det var i Malmö. Så är det var i Malmö, Henrik. Anders, tusen tack för att ni kom förbi ja. och stort lycka till tack i år! Tack! tack. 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 Då ska vi röra oss från vad experterna har tippat, i alla fall toppen till botten och eh, hälsa in eh, kanske hela allsvenskans största trotjänare Gustav Samuel Magnusson. Välkommen tillbaka till Totalsvenskan. Tack så mycket. Hur mår du? Eh, jättebra. Det har varit en rolig dag. Vad är eh, den vanligaste mm. frågan du har fått där ute av eh, journalisterna? Det är väl om vi håller oss kvar. Har ni laddat upp med den också? <laughs> fan, vänta vänta. <laughs> Nej, Men tippade, tippade som jumbo. Det ah, var fan. väl kanske, kanske den enklaste liksom, gissningen man kunde ha att, att ni skulle vara tippade där. Eh, Varberg, Joakim Linner, satt här och var, var lite inne på att han, han kommer nog göra den här klassikern och skriva ut tipset och sätta upp i omklädningsrummet. Är det någonting du kommer göra också? Nej, jag tror inte det. För det vi alla vi hade väl förväntat oss det här i laget. Och det, vi bryr oss inte så mycket. Eh, det tror jag inte. utan Vi har vår, vår motivation i gruppen och vi är, har vår övertygelse om att vi kommer att lösa det. Tror, hur mycket tror du att det finns i dels liksom historiken? med, med Vi har vant oss vid att ni, ni byter serie varje år. Men också det här att, för att jag menar, Halmstad BK tippas på, på kvalplats, tror jag om jag inte minns fel. Några hade de säkert nått steg upp också. Mm. Ni tar vadå, sex poäng fler än, än HBK i fjol i superettan. Hur mycket av liksom, att det är, det är BP tror du det finns i de här, de här tipsen? Jättemycket tror jag. Eh, och jag säger inte att det är konstigt heller. Alltså, vi uh, åker upp och ner hela tiden. Uh, och när vi åkte ur allsvenskan vi åkte vi ut superettan också. Uh, så det är, det är rätt naturligt. Jag tror att Halmstad utåt sett ses som en mer stabil förening. Uh, med det sagt så uh, ska vi ändra på det. Uh, och det som du säger. Förra året så kom vi före dem med marginal och var det bättre laget. Och så jag ser absolut inte uh, hur vi inte ska kunna vara det i år också. Uh, Gustav, jag tänker på att vi hade Oskar Pettersson med oss senast vi pratade BP. Och mm. där var det en... För, eller som Vi säger Vi associerar ju BP med vissa egenskaper och liksom bild. Men Oscar Pettersson var uppfriskande frispråkig och ställde liksom motfrågor till oss. och Var så här, ja men vad tippar ni? Vad, vad tror ni vi hamnar det, alltså, Är det någonting BP behöver trycka, trycka på ännu mer utåt att vara? Kanske lite mer, eller, lite mindre BP och lite mer bröstet ut än vad man har varit tidigare. Alltså, lite mer kanske som jag, mm. jag som Stockholmskille och som haft BP som, som min stora rival när jag själv spelade. Mm. De, då var ju BP... Inte kaxiga på ett liksom, eh, osportsligt sätt, men liksom pff, vi i BP, vilka alltså, du vet, kom, kom till Grimsta och försök, försök spela fotboll mot oss, du får inte låna bollen. BP är en annan typ av förening, ja. än vad, alltså, såklart. Men, men lite av den liksom, som finns i ungdomslagen. Mm. Du själv som är fostrad i klubben liksom, mm. vet ju vad jag, vad jag talar om. Skulle ni må bra av att få in lite mer ändå kaxighet, lite mer armbågar? Eller vad, vad tänker du kring det? Ja, du har, en, du har en bra poäng. Vi kan inte bara, bara vara vattenkammade, snälla BP. <laughs> utan det behövs, eh, Skitigheten behövs. Eh, och Det är bra att Pettersson tar tag i det. Att han <laughs> vågade vara sig själv också. Det, ja. det är skitbra. Mm. Eh, och mer sånt. Eh, verkligen. Det, ni har bra poäng där. det som jag tycker sticker ut ändå lite grann från till i år. Man har ju vant sig att när ni går upp som i andra, alla mindre klubbar i och för sig, är att spelare, spelare drar, det länsas på, på liksom, en halv startelva. Det är inte så många spelare som har lämnat er. Ändå, från i fjol till i år. Den här BP, eller, mm. Djurgårdstrion är ju lätt att peka på, ja. men låt oss vara ärliga. Det var bara Wilmer Odenfalk där som var, någon, hade någon form av liksom, viktig roll utifrån liksom, tid och minuter. Håller du med mig om att alltså, stommen finns ju kvar där? Ja, det är så vi har snackat internt också och det är den övertygelsen vi har. Eh, Wilmer var ett tapp, han var eh, en ordinarie spelare. De andra två, Lucas och Theo, spelade en del, men de var inte ordinarie på samma sätt. Så det, och sen... Med såna unga spelare blir det alltid att uh, de är så här bra nu, det går en säsong, då är de plötsligt SÅ bra. Så man går miste om det på ett annat sätt. Uh, men uh, till skillnad från sist vi gick upp och gjorde den här resan, då tror jag vi bytte ut alltså, typ hela laget. Vi har absolut inte gjort samma sak. utan Stommen är kvar och vi, uh, det är ett enormt självförtroende i laget. Uh, det är verkligen det, trots cupresultatet. <laughs> <laughs> Så är självförtroendet där. Och det ska vi, vi ska fortsätta bygga vidare på det, det liksom hybrisen vi haft efter två uppgångar. För det, Man får en jävla skjuts av det. Du, du är ju kvar och tillbaka är också Olof Mellberg som, som var i klubben för vad är det nu, 6-8 år sedan. 16-17. Äh, ja just det. Just det. Mm. Var med och gjorde den resan då från division 1 hela vägen upp till allsvenskan. Äh, vad är liksom dina intryck hittills av, vi ska säga att han har delat anslag med, mm. med Engelen också. Äh, vad, vad är din liksom känsla av de två som, som tränar du? Det känns, det känns jättebra. Det var, nu är det så här, det är bara jag i laget som hade Olof sist. Så det är inte, folk är inte bekanta med honom, men för mig känns det jättebra. I och med att vi hade så framgångsrika år sist. Och han och Andreas, det vi ser i alla fall, så verkar de ha hittat varandra på ett jättebra sätt. Kompletterat varandra bra. Och sen har vi Olof, med hjälp av Andreas också, försökt ändra lite hur vi spelar. Alltså förra året var det ändå vi hade, det var fokus på hög press och anfallsspel. Och det räckte. Jag tror inte att det kommer räcka i år. Så vi har liksom försökt att hitta lite dimensioner i vårt spel. Vi behöver kunna spela på andra sätt. Lite var lite mer cyniska, spela lite mer defensivt. kommer behövas emellanåt för att vi ska kunna ta poäng. Så det har vi jobbat mer på. Och försökt, och vilket då kanske inte vi alltid har fått resultaten med oss. Men vi har, det är också för att vi har försökt bygga och spela på ett lite annorlunda sätt ibland för att ha den flexibiliteten. Någon avslutande fråga innan vi tar enkätfrågorna som ja, gör en liten comeback? Här det är bara att rulla på i det här galna tempot. Jag, ah. jag, jag, liksom, jag bara satt mig ah, alltså. jag jag och vila här när jag kom in. bara För Jag har sprungit som en jävla dåre där ute och, och hämtat folk. Vi Vilka lag är sist? i är Djurgården Degen. Där tror jag att jag svimmar någonstans. Ja. Eh, men vi tar en, lite, en, lite enkätfrågor till, okay. till, till det, Gurra. Eh, vilket lag i allsvenskan tror du gör minst antal mål i år? Oj, vilket svar. Um... Att Man pissar på lag när man svarar Nej! Det, ska jag. Jag skulle det skulle ju vara Jag ska ändra ja. mig. Varberg! <laughs> <Nej>, Degerfors! <laughs> Vem i allsvenskan tar flest gula kort? Där är du ganska stark själv. Ja, det är jag. Men jag har blivit bättre med åren. Ja. Fått många tillsägelser av tränare. <laughs> Mest gula tar Robin Tranberg. Mm. Ful jävel i <laughs> Ja, det är i, i <laughs> ja. Vem i ditt eget lag kommer göra flest assist? Samuel Lisholm. Eh, också lite sådär mediakille media mm. ah, ju. ju. Mm. Eh, vem i BP kommer få sitt stora genombrott i år? Eh, då tar vi han vi pratat om, Oscar Pettersson. Han är, man kan väl säga att han fick semi genombrott förra året, men inte fullt ut. Någon i pojkar 11 liksom. Ah. <laughs> <laughs> Nej, men det var ändå på, på Superettan ju. Alltså, ja, nu exakt. det nivå Ja, ah, det, är... ah, det är lite skillnad. Så mm. det, det tror jag. Eh, sista frågan då. Vilket lag hoppas du åker ur Allsvenskan? tänka vilket som är en trist, trist bortamatch. Kalmar är jobbigt att åka, åka till med buss. Från Stockholm är ja, det Eller där. hur? <laughs> ta ta tid och det är jobbiga små vägar. Så jag säger Kalmar. Det var väl ett diplomatiskt svar. Det är Lagom kaxigt, du ser. Ja. Det är fan. Jag lär mig. Ja, ja, du lär dig. Ja, jag får tacka för pushet. Ja, ja exakt. Ta ja. med det in i omklädningsrummet nu. Liksom. Ja det ska jag ja. Ja. Det är helt ja. annorlunda attityd på oss nu. Ja. Ja. Vi, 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 vi ja. som håller på Stockholmslag hoppas ju såklart att BP håller sig kvar för att det blir en skön eller en bortamatch. Eller hur? Slipper Kalmar borta. Man får ladda upp ja, på Baronen i Vällingby Centrum ja. hela det här jävla kört som vi har tjatat om nu. God tusen tack för att du tog dig hit. Tack själva. Lycka till under under året hörs vi säkert eh, under våren här jag jag. i, i Totte-svensken. Eh, nu är det Göteborg tror jag som står på tapeten. Så är här. det. Hur eh, ni blev tippade på än Vad blev det till slut? Nionde plats va? – Jag har ingen aning. <laughs> är jag säger det. Här, jag, har sprungit, jag har sprungit fram och tillbaka som en vad heter kamaki, grekisk inkastare och bara in och ut med folk senaste timmen. Så jag vet fan inte vad jag heter ens. Vad är det jag heter nu igen? – Du heter ju Joakim Hannes, och det. det är kul att ha dig vid min sida men ännu roligare är det att hälsa Marcus Berg välkommen till Toto-svenskan. – Tack så jättemycket. Du, en nionde plats i tabellen. Hur mycket tror du att de senaste senaste veckorna, så ändå någon form av turbulens liksom påverkar det tipset från experter och journalister? Tror du? Det vet jag faktiskt inte. Det är väl mer utifrån kanske de senaste åren. Samtidigt som du säger, vi har nya tränare, också ganska många nya spelare sett till förra året. Så jag vet inte hur de, hur de analyserar och tänker där. Ja, det är väl någonting man får köpa på. En placering i tabellen per eh, de två senaste cupmatcherna kanske. Alltså har, vi, har vi droppat så liksom? Kuppen har nog en inverkan där också. Ja. Mm. Ja, men det är lite det jag tänker. Att sådär, jag, jag kan ändå tänka mig att ganska många som har tippat här, det är ju väldigt många mm. människor ska vi säga, men eh, minnet är kort. Är kort liksom. att, eh, två, två svagare kuppprestationer en sparkad mycket Stare, två assisterande som tar över. Man vet inte riktigt vart, vart Blåvitt står. Hur trygg är du i vart ni står? Nej men Det är ju som du säger, nu har vi två nya tränare här som, som ska komma in och försöka göra sin grej. Det är klart att vi kommer ta med oss mycket från det vi har gjort med, med en tvist såklart med vad de tror på, hur, hur de ska utveckla vårt spel. Så där är jag ganska, eller ganska, jag är trygg i det. Det är två kompetenta ledare vi har tillsammans med, med spelartrupp. Som sagt, vi har en hel del nya, några som inte har riktigt kommit igång än. Så det, det är klart att det är två veckor kvar, så det är inte jättemycket tid att, att spilla utan vi måste maxa varje, varje dag vi får tillsammans. För, för som jag sa, att de ska få, få chansen att göra sin grej också. Jag såg att du var inne på det i någon intervju också, att, liksom att de kan inte komma in med någon jävla trollformel och ändra saker på, på en vecka bara. Och jag, jag tycker som skannar av väldigt mycket så sociala medier och snacket i Support. det. Det är ju lite som att folk har förväntat sig liksom att det ska hända explosioner och ballonger och glass på, från en match till en annan. Liksom, vad, vad kan man förvänta sig? ska ändras? Och, förstår du hur jag menar? Jo, jag fattar hur du menar, men sen är det väl också såklart mycket utifrån kan jag förstå att det blir en sån känsla. Men när jag säger så, så är det väl mer alltså, sett ur ett spelarperspektiv, att vi inte kan tro att allt bara ska flyga, liksom, utan det är vi som ska göra jobbet tillsammans med Alex och William nu. Så att man inte får någon falsk trygghet att nu kommer allting bli, bli mycket bättre liksom än vad det har varit. För så, så funkar det inte. Utan Nej, det... Automatiskt liksom blir det inte. Liksom. Nej, det handlar om detaljer. Liksom. Som jag sa så har vi gjort en del grejer som har funkat och som är bra. Som vi kanske kan justera och göra ännu bättre. Sen är det en del grejer som inte har funkat som, som vi måste, måste upp i nivå på. På, på samma liksom spår så kände jag också liksom då att när, när man ser att... Alltså det är väl klart att folk är frustrerade när det är som, när vi förlorar mot guys och så vidare. Men att liksom börja lägga för mycket tryck på de nya killarna som har lite fått det här i knät nu. Det, det tyckte jag bara, det, det kändes så jävla puckat att sitta liksom och gnälla och stå och gorma och, ska, och skrika på dem. Då liksom, när de, Jaha, nu fick vi blåvitt här. Vad fan ska vi göra? Nu har vi två veckor på oss. Känner ni sånt också? Liksom? Det måste ju bara vara liksom, bakom alla och kör nu på något sätt. Jo, det är klart det är så. Men sen har ju de också varit med, framförallt Alex har varit med och, och William också som har varit med i, i Micke och Alex Tänk innan. Liksom. Jag menar, de är ju en grupp som samarbetar och har hyfsat samma tankar. Liksom. Så det, men det är väl som jag sa, alltså det, ofta så, så tycker jag det är upp till spelartruppen att köpa idéer och att det, det finns en bra idé där som som alla tror på, alla strävar åt samma håll. Det är, väl det, som jag sa, det är detaljer. Vi, vi kan försöka styra motståndarna åt ett håll, men fallerar vi någonstans med en gubbe så, så spelar det ingen roll att nio gör rätt om inte den tionde gör det, liksom. och det, nu, det, det. Det är så det är i fotbollen. Liksom. Det är en lagsport och vi måste, måste göra ihop. Jag tänkte på, lite inne på vad det är Jocke säger, nu var det fokus på tränaren. men du som, som rutinerad spelare och lagpappa liksom, och hela den biten. Lika mycket som tränarna får lite det här i knät efter att mycket får gå och det är sportsliga missräkningar och så vidare. Så är det fortfarande liksom Bångsbo, Hausner, Caneel, Gustav Gustaf alltså Alla de här unga, eh, unga spelarna vet såklart på något sätt vad det innebär att spela i Blåvitt. Men hur gör du eller vad gör ni äldre för att avlasta dem lite grann från det trycket? För att det är inte det lättaste heller att kunna prestera under de förutsättningarna och när det dessutom kommer push utifrån från supporter? Nej, så är det absolut. Samtidigt så är jag en sån person som alltid lagt stor press och ja, framförallt stor press på mig själv att jag måste bidra med mitt. Lika mycket som jag tycker att alla ska känna så, även om man är ung eller äldre. Sam, självklart så går vi äldre i bräschen där och, och vi, ska, vi ska synas och höras där också och, och ta störst ansvar. Sen gör man det på olika sätt. Vissa gör det med vissa gör det i handling. så Det är väl en mix där. Men framför allt, är du ett elitlag så ska du palla pressen och ta det ansvaret också. För det är så du växer som spelare och person. Sen I slutändan, så absolut, så är det vi, vi äldre och framförallt jag som kapten som, som ja, sätter allra, allra störst press på, på en själv, tror jag. Mm, jag tycker framförallt nu när det ändå varit en del från sidan. Alltså. Det är klart det är frustrerande, men hur frustrerande är det att inte kunna, som du säger, leda vägen? Att, att bidra från ja. att, nej, att visa är, genom att prata istället? Ja, nej, men det är jätte, Man är jättesjälvkritisk, i, kanske för mycket ibland samtidigt som jag sagt innan, man, man måste leva i nuet. och Självklart så analyserar man och övertänker och ibland kan det bli att man ö, överövertänker och då, då blir det inte bra någonstans. utan Vi måste göra det jobbet. Vi har mycket teori, eh, diskutera saker. Men framförallt få, få en tydlighet och, och en acceptans att alla måste dra sitt strå till stacken annars, så, annars så blir det tufft. Mm. Hur, mycket, hur mycket påverkas liksom när, när en, klubb, en stor klubb som IFK Göteborg är, är inne i någon form av liksom negativitet vad gäller... Ja men, vi behöver inte gå in på det i detalj, alla vet vad vi pratar om. Jag som håller på en av, en av Stockholmsklubbarna vet ju hur, mycket, hur det påverkas av hur de andra två presterar. För er som har Häcken i stan, som ju inte är liksom supportmässigt en, en rival så, men, men ändå sportsligt på något sätt. Hur mycket påverkar det er? Hur jobbigt är det att de går och vinner guld, dessutom på, på Gamla Ullevi? Och allt sånt. Känner du att det bidrar till att man känner fan, vart är vi på väg? Eller fan, vi måste höja oss nu. Förstår ja, vad det just just den sved väl ganska hårt, att de, att de fick ta guldet på våran hemmaplan. samtidigt så så kollar jag inte på dem eller något annat lag riktigt så utan eh, som jag sa, man lägger all tid och energi på, på det man försöker och kan påverka varje dag. Eh, det är där vi är och vi måste, måste få fram en produkt som gör att vi vinner matcher. Eh, men också kanske, som vi pratade lite om innan, det var en, en enkätfråga där liksom att man kan förlora matcher men ändå att man ser någon, någon nyans av vad, vad Blåvitt vill och står för. Det är väl det vi måste, måste hitta ännu mer. Apropå sviderhårt. hur mycket svider är det i kroppen? Just där och då vill man ju bara gå och gömma sig. Liksom och det... äh, nu, nu, nu menar jag. Nu, <laughs> nu tänker vi nu framåt. Ja, nu, nej, men nu är det... Nu är nu. Då och då. Liksom. <laughs> det, den får vi slänga i, i skräpkorgen bara. Vi, som jag sa, vi har två veckor till premiär och det, det finns tid. Samtidigt är det inga... Jätte, jättegrejer som man kanske kommer se direkt utan det är, en, det är en process. Men det är klart att när vi går ut mot Värnamo så ska vi ha tre poäng, det är det enda som räknas. Och därifrån tror jag också självförtroendet kommer växa. Men du spelar, hela, du spelar från start mot Värnamo? Om, om jag är inte coach, Jocke. Så <laughs> är... Du förstår vad jag menar. Alla vill veta hur du hur, ja, hur jag, shapen jag, är. Jag missar liksom. träning idag på grund av det här, så det var inte ja, vi tar en får ta igen den när jag kommer hem ja. ikväll. Det får du göra, Marcus. Tusen tack för att du kom förbi och stort lycka till under säsongen. Tack Själv. så mycket. Nu ska vi ta in tack. nästa lag. Det var IFK Göteborg där. Ska du sitta kvar Jocke? Det kan du väl göra när vi, yep. när vi tackar av en gammal landslagsspelare, och välkomnar den här in en annan. Det var en kärleksfull handskakning <laughs> mellan Marcus Berg och Jimmy Durmaz som har på sig en otrolig jävla sipptröja! Välkommen alltså välkomnar världens vackraste klubb i form av Jimmy Dormas vad, vad hände här nu? Väl, det, det får väl, det, vi, det får ska jag, du hissa upp den i någon staty nu så, det, Han blir helt till sig. Välkommen Jimmy, men också välkommen till det 3432 man starka AIK mediateamet som är här inne också. Det är alltid kul att se. Om du vill. om du vill ska, mm. ska vi ta en bild på dem och så lägger vi ut det? Så vi, <laughs> det blir, det blir omvända roller. Exakt. Här. exakt. Eh, hörru du, Jimmy Dormas det var en, eh, en träff där ute med, med journalister och experter och eh, det tippades AIK på en femte plats Jag som aik kände väl att eh, ja, det där ska de få äta upp. Hur mycket, hur, hur, känner du igen dig i den känslan? Jag känner mig väldigt mycket igen där. Eh, de ska få äta upp det, helt klart. Eh, jag tycker det är alldeles för lågt för en klubb som AIK. Vi, vi är AIK och vi ska gå in för att vinna SM-guld. Det finns inget annat i våra huvuden. Det ska inte finnas något annat i, i en klubb som AIK. Det har varit ett kuppspel som har varit högt och lågt, får man säga. Uttåg mot, mot Bayern i derbyt i, i kvartsfinal. Men ja, gruppspelet som haltade lite grann. Västerås svagare prestation. Äh, Varberg betydligt bättre prestation. Vart skulle du säga att AIK står av idag, när det är, är det två veckor kvar till allsvensk premiär? Uh, självklart en enorm besvikelse att inte gå vidare. Vi skulle vilja stå idag uh, med en finalplats. Det var, det var målet. Uh, så när vi inte gör det, så vet vi att vi inte är där vi ska vara. Uh, så två veckor kvar till uh, allsvenska premiären. Vi bör höja oss en-två nivåer för att komma dit vi vill komma. Sen säger jag inte att det kommer vara perfekt till allsvenska premiären men vi måste komma upp till en nivå där vi ska kunna konkurrera om, en, om ett SM-guld och då gäller det att visa fram, eh, fram det redan i, i allsvenska premiären. För din del då, vart står du? För att det har ju också varit en, en diskussion bland oss AI are eh, Man har inte riktigt vetat vart du fysiskt står. Och, och du kom från Turkiet där man kände att eh, känslan och, och även till viss mån kommunikationen från Aiko var att Jimmy kommer i toppslag och han mm. kan köra 90 direkt. Det visade sig att så var inte riktigt fallet. Mm. Du fick hoppa in i derbyt nu. Var står du rent liksom, fysiskt? Har du 90 i dig nu och bara gå ut och köra? Eller hur, hur mår du? Så att säga? Jag har ju startat två, två cupmatcher och spelade i 70 respektive 80-85 minuter. Så det var inga problem där. Inga krampkänningar, ingen inga, inga, liksom, trötthet på det sättet. Sen ville jag starta självklart derbymatchen också, men nu blev det något annat. Jag uh, fick komma in och sätta ett otroligt avtryck istället uh, lite senare. Uh, fysiskt så, så tror jag att jag, jag börjar komma dit jag vill vara. Jag är inte hundra än uh, och det vill jag inte vara än heller för det är två veckor kvar. Uh, så snart är, jag, snart är jag där. Så alla aik är Lugna jag kommer. Ja, det, är bra. det känns, tryggt, det känns Nej, tryggt. Förutom att det här är ett specialavsnitt av Testa Stör. Alltså. Eh, eh, vi, vi hade Henrik Rydström och Anders Christiansen här innan. De pratade om att de var båda på sitt sätt nöjda med att vad de har kommit i processen på ganska lång tid. AIK är ju en liknande sits i det mm. avseendet, med, med Brännan in som mm. ny. Vad, vad tycker du har varit liksom, den tydligaste om vi säger det är en positiv punkt, men kanske också en förbättringspunkt under den tiden du har varit här och vad du har sett hittills att på träningsplanen och vad ni visar i match. Uh, ska man säga att till träningsplanen så ser jag en, en mer fokuserad trupp. En mer trupp som vet vad vi vill göra på matcher och då gör vi det på träningarna också. Uh, idén, tydligheten från tränarna blir mer tydlig nu uh, på träningarna. Uh, och Sen är det så. Vi, vi var en väldigt stor trupp. Vi har skalat av den lite, vi har fått många nya nyförvärv och det tar lite tid att köra ihop den truppen. Så nu börjar det se ännu mer spännande ut. Matcherna stundtals har vi visat riktigt bra fotboll. Vi har bytt en liten identitet i vad vi gör och jag tycker senast, även om vi åker ut i kvarten mot Bayern så, så dominerar vi Uh, totalt sett i andra halvlek uh, och skapar chanser. Det enda vi måste konvertera det här till ett resultat. Jag, jag får väl egentligen bara säga så här, grattis till AIK Media och Hjärntvätt AB. Som liksom, hur länge har du varit här? Liksom? Kliver han in med den tröjan. Också så här, vi är AIK, vi ska alltid vinna SM-guld. Det, det är snabbt marscherat. Men kan inte det också bli en liten börda om du börjar liksom rulla ner för backen istället? Jag säga så här, det är inget de har hjärntvättat med. Jag har det här i DNA. Eh... Har du AIK i DNA? Nej, men jag har den här attityden och den inställningen var jag är Och Det passar väldigt bra in i, in i AIK. Och Det var lite därför man valde AIK. Det passar, mitt projekt och AIKs projekt passar, passar ihop. Sen självklart så är det tungt om det går nedför men det ska vi se till att det inte gör. Vad tycker du att de, de största skillnaderna mot de tidigare klubbarna du har varit i, framförallt i utlandet, blir då i viss mån Malmö FF? Som, det börjar bli länge sen nu, men eh, om du ska jämföra med, med Brännan som tränare, vad, är liksom, vad signalerar han? Vad är hans grejer som tränare som man framförallt liksom tidigt märker att okay, det här är viktigt för mig. Det här kommer vara viktigt att jag är bra på för att jag ska få spela. Det här är sånt som han värdesätter som, som tränare. Det är att följa hans, hans gameplan, helt enkelt, och, och spelidén och att man vågar ta för sig. Han gillar spelare som tar ett ansvar. som Även om du är ung eller erfaren spelar, och spelar inte så stor roll för honom. Utan Visar du fötterna och vågar ta det här modet att jag tar ansvaret, att jag vågar ta skottet... eller någonting. Jag tror han uppskattar det väldigt mycket. Någonting som, som vi på något sätt om man ska ha lite balans i det hela, men som man har känt någon oro kring är ju att Micke Lustig har lämnat, Sebastian Larsson har lämnat, Per Karlsson har lämnat. Det är många trotjänare från, från tidigare år som har lämnat, i många landskamper och många matcher i som, som har försvunnit. Det är någonting som man också har liksom känt att det var tydligt i rekryteringen av dig. Men så här, pratar du någonting med de som ändå finns? Jag tänker på en sån som Milosevic, jag tänker på Sotte, jag tänker på, på Kribben, John i viss mån. Och så där. Pratar ni någonting om det? för att så här, Du kommer ta mycket av det ansvaret. Är det någonting du liksom bollar? Hur ska jag göra? Vad tänker du kring det här? och så där? Uh, Alltså det är, det är som du säger, det är många meter som, som har försvunnit i, i de grabbarna och många matcher och många, mycket erfarenhet. Uh, jag kommer ju in... I den fronten att jag har väldigt mycket matcher, jag har väldigt mycket erfarenhet av det. Men sen så gäller det att de andra också steppar upp. Man kan inte ta ett sånt helt ansvar helt själv. Utan man måste steppa upp tillsammans och äh, göra det så bra som möjligt för att fylla de tomrummen som har försvunnit. Äh, nu ändå, du kom in från Turkiet och hela den processen blev klar. och sådär, Men du har ändå gjort alla dina träningspass och matcher. Och Hur trött, på en skala 1-10, till är du på att höra korpen skrika ”pressa Jimmy”? Han har inte skrikit pressad. Han, han vågar inte. jag kommer bli trött om han gör det. Han får skrika på. Vi sköter oss. Men men korpens röst, den är, den är rolig ibland. Ja, det är, för de som inte vet. Det är alltså en, okay, äh, en en mest imitation. Utmerad, ska vi säga, AIKs nya assistent. Får vi imitationen? Nej, det får vi inte. Men det är ah, alltså, det är har alltså, vi en bra imitation där? Nej, det vet du fan. Nu ja, får ju. du leverera. Nej, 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 du leverera? Det, är alltså, det är alltså dalmål med kurdisk brytning för den som vill <laughs> imaginea, alltså, hitta det i huvudet. <laughs> Så att, det får man imitera själv. Men ja, det, är en, det är en röst som skär genom betong. Det gör det. Ja, det, gör det. det är svagt. Du får, du får lämna. Henne. Jag avgår. En sista fråga, Jimmy, innan, innan vi ska släppa dig och ta in Halmstad. Bålklubb. Två veckor kvar till, till allsvens premiär, då är det väl tre till hemmapremiären. mot mm. IFK Norrköping. Jag gissar att du har fått, att Melleborg och gänget har visat i klipp på hur det brukar se ut med spelarbussmottagning. Hur, liksom, hur mycket sånt kicklar fortfarande i karriären? Jag menar, du är ändå har varit med om mycket. Kiklar någonting, eller Kittlar det, ja, det blir väl kul? Cool, det... Nej men Jag tror det är sånt som kiklar framförallt, och Det är sånt som motiverar en till att äh, gå ut på planen varje dag och köra stenhårt. Att äh, komma i tippform och, tip -form och, och presenter presentera äh, inför de här fansen. Och jag, behöver det, jag behöver de, de, de momenten äh, för att kunna göra det ännu bättre. Tusen tack för att ni kom förbi. och äh, Lycka till under säsongen så Tack så, så ses Tack, vi på, på läktaren i alla fall. Ni hade gett upp frågorna min. med honom där va? Ja, det hade ni. <laughs> eh, vi ska se vem från HBK vi, vi får in. Jag tror Både. att det är Ante Johansson som kommer in. Är det två till och med? Magnus mm. Haglund också. Jag sa Josip, han får, han får gå nu när jag, han inte kunde jag, jag, leverera. Går efter <laughs> <laughs> eh, fan vad trevligt med, med en dubbel som, som kommer och sätter sig här på, på min högerflank. Konnias eh, Johansson, välkommen. Magnus Haglund, tjena, stort tjena. välkommen till Totosvenskan. Ni får välja vilken, ja, vilken plats okej, ni, vill ni vill hoppa in på. Ja. Lång dag? Eh, ja, det är det. är men eh, det hör till. så Vi klarar eh, vi klara. Hur, eh, Gustav Sandberg Magnusson i BP fick samma fråga. Jag ställer den till er också. Vad är den vanligaste frågan ni har fått där ute när ni har minglat runt? här i, ja, vad är det, två timmar snart? i För min del är det, enkelt. det är väl enkelt. Ålder, åldersfrågan. Ja. Den, den jobbar de jämt hela tiden. Den, den Tröttar de med? Ja, jag börjar tröttna på dem. <laughs> den Den skiter vi i. Fråga inget om ålder då. ju ett viss vem som vinner allsvenskan. Ja. Vad va, va har ni svarat på den? Eh, för min del så svarar jag BK Häcken, oftast. Beroende på vilket media du är i? Of ah, oftast ja, ja. nu. <laughs> Häck, häcken till Aftonbladet. <laughs> ja. eh, för, för er del, om ni, ni är tippade att eh, sk ni ska få kvala det känns, känns ganska HBK att, att liksom kvala både upp och ner nu på, på senare år. Vad Om jag ställer frågan till dig först, Magnus. Vad talar för att eh, ni klarar kontraktet utan eh, kval? Eh, ja, men det är, hur det går det är svårt att säga. Och det här med att tippa är ju också... Det visar sig att det är ju svårt att tippa allsvenskan. Eh. Nej, men vi, vi tror ju på den truppen vi har. Vi har 12 spelare som har försvunnit och 12 som har kommit in sedan vi spelade i allsvenskan i december 2021 senast, eller kvalare. Så mycket har ju hänt, men vi har gjort de förändringarna för vi tror att vi över tid ska bli bättre. Vi har intressanta forward som har förutsättningar i mål. Vi har ganska många spelare som inte har spelat i allsvenskan tidigare, men som vi anser har hög potential. Som innebär att kanske att den här, har färre, eller den här truppen har färre allsvenska matcher på kontot, men vad vi tror en högre potential i den, grupp, den truppen som vi hade förra gången. Plus då att vi ändå har kvar stommen med våra målvakt och mittbackar och, och Joel Allansson på mitten till exempel, som då står för kontinuiteten i laget. Alltså, ni har ju lite blivit anklagade för att spela någon sorts gammeldags primitiv fotboll och sådär. Och sen så värvar ni, det är han som kastar längst inkast i Sverige och sen längst, värvar ni han som är längst och bäst på att nicka i Sverige. Vem är PR-strategen bakom detta draget så att säga? Nej, men man, man kan väl säga så här att eh, alla vill, vill ha en spelare som är bra på att nicka i motståndarens straffområde. Jag vet ingen klubb som inte har velat ha en spelare som är bra i motståndarens straffområde. Eh, Sen kan man ju säga att i dagens trend så är det väl det mest trendiga man kan göra, även att försvara i 4-4-2. Om man ska se vad som ligger allra mest i framkant idag. Så gör ju Real Madrid i helgen, spela eh, eller igår, försvara i 4-4-2. Så att eh, det finns nog liksom, om man tycker att det är gammalt och primitivt så, så är det ju kanske, det är ju så att det är gammalt, men allt är gammalt. Allting kommer tillbaka. Det finns inget av det som görs i något lag idag som inte har gjorts tidigare. Så att... Eh, det kan man vända och vrida på hur mycket man vill. Att ha en spelare som kastar långa inkast in i motståndarens straffområde är ju heller inte så dumt eftersom 80% av alla mål görs från straffområdet. Så att om du kan kasta bollen dit istället för att spela bollen dit, vilket är mycket svårare, så är det inte så dumt att ha. Jag tror ingen, inget lag som har den kvaliteten i truppen ger fan i att använda det. Utan då använder man den kvaliteten. Så att det är väl svar på de frågorna. Sen kan man ju, sen om fotboll kan man ju alltid tycka hur mycket man vill. Men eh, det är så som vi ser det. Kommer du jobba på PR-avdelningen i Halmstad när du lägger av om fem år, Andreas? Om fem år? <laughs> <laughs> eh, vi får väl se vad, vad, vad jag hittar på efteråt. Men vara kvar inom fotbollen har varit jättekul. Jag brinner mycket för fotboll. Och, så det har varit skoj i någon form. Haglund är inne en del på, på kontinuiteten. Du är såklart en av dem. Hur skönt var det med tanke på ändå att det fanns skriverier, nu vet jag inte hur konkret det var, men, men kring din mittbackskollega Buffo, att han ändå blir kvar? Ja, det är klart det är jätteskönt och jätteviktigt för oss. Mm. Eh, otroligt duktig fotbollsspelare. Eh, skulle man försöka värva in någon liknande och hitta det är väldigt svårt. Och Sen ska du även få samspelet att funka och det ska det tar längre tid. Nu vet vi, vi har spelat ett par, eller många säsonger här tillsammans och vi vet vad vi har Som jag brukar säga, jag kan blunda när jag är på plan så vet jag rätt exakt vilken kvadratmeter han är på. Så att, vi har ett bra, bra samspel så att, det var, var bra att vi kunde äh, ha kvar Josef. Har ni sett att han har börjat stava sitt efternamn med ett e på slutet? Så det vi bara få e? Ja, det har gjort uh, hela sitt liv. Okay, för Det har börjat komma ut nu. Liksom. Det känns lite mer glamour i honom nu. Alltså Googlar det. man på honom så är det typ 50-50 i hur hans namn <laughs> skrivs. Men det, är nog, det är nog den uh, tolkningen som han har gjort tidigare. Att han inte har ett E på slutet. Men det, det har han ju i passet och haft hela sitt liv. Uh -huh. Uh -huh. Du ser så det blir, det blir liksom ingen extra X-factor i det i år då? <laughs> <laughs> uh, kring ett av era nyförvärv som jag och många är intresser intresserade av. Uh, Victor Granat som ju gjorde uh, stor succé i fjol, även året innan det. Vissa <clears throat> på, på superettan-nivå, men du som mittback, jag gissar att ni har fått tampats en del på träningar och så. Vad är det, för de som inte såg Västerås i fjol, vad är det som eh, han gör så bra? En duktig fotbollsspelare såklart. Eh, gör man så har du 24 mål, som det förra året, på 30 omgångar. <clears throat> men han gör mycket mål på träningarna också. Eh, och det behöver inte vara några krusiduller och det behöver inte vara uppe i kryssen. Utan han, han sätter in den och lurar ofta målvakten något andra hörnet och lägger den själv i det andra, eh, rätt enkla mål ser det ut att vara, men eh, lik ändå, så gör han många mål eh, och det är ju en, det, det är en bra egenskap och jag hoppas han eh, gör många mål för oss i detta året också. Eh, eh, väldigt stark på huvudet, en boxspelare. Eh, liksom, eh, Känns som eh, bollen eh, och han eh, söker upp varandra och jag hoppas att eh, den, eh, det blir bra även i år. Eh. Lätt att spela med. Rent taktiskt, uh, uh, när ni var uppe på scen så var ni inne på det lite när ni trillade ur förra gången. Att ni trots allt gör en ganska bra säsong. Ni släpper in enormt få mål. Är det den typen av HBK vi kommer att få se i år, Magnus? Eller, uh, liksom, vad tänker du att ni behöver vrida på för att ändå inte åka ur? Nej, vi behöver ju släppa in väldigt få mål igen. Det är ju en nyckel i framgång i, i fotboll. Uh, vi gjorde 21 mål, det var ju för lite. Största boven till det var effektiviteten framför mål. Vi skapade väldigt mycket målchanser, på hösten. Vi fick spelet att sitta väldigt bra. Vi började bli effektivare. Men att få Viktor Granato och Alexander Johansson där framme är ju, är ju naturliga målskyttar så det ökar ju möjligheten att få, att bli också, få chansen att, att bli mål. Det pratades också om biljettförsäljningen inför premiären. ARK kommer på besök. Kommer troligtvis slå någon form av publikrekord på Örjans det det liksom lika mycket i den där kroppen inför en premiär nu som för 20 år sedan? Absolut, det gör den. Det ska bli otroligt kul. Det kommer så, mycket, så mycket folk har vi inte haft på Örjans på jag vet inte hur, hur många år. så att Den matchen ser vi fram emot och såklart även de andra matcherna. Men... Blåvitt i juli vet du. Ursäkla. Blåvitt i juli? Så att det... Ja, de kommer också då ja, såklart. Ja. Men, äh, äh, nej, det, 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 vi ser fram emot det här och det ska bli kul. Så man vill ju egentligen att det ska dra igång äh, nu. Vi har ju i träningsmatch, men ja, Det hade hellre att Vi, vi sätter igång om jag ska vara ärlig menar du såg det ut som Haglund tyckte. Det. Men äh, det skulle ja. bli väldigt kul. Jag kommer också vara på plats, dock på, på, på bortaläktaren. Så att vi, vi får väl eh, kanske se hur, vem som går vinnande nu den striden då. Kör vi hyschningen där Ja, Exakt. Du sänkte väl oss för två år sedan var, på Purjans på, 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 på hösten? Ah, det, där, så. Det, det Otäcka minnen för ja. mig. Hörrni, tusen tack för att ni tog er förbi. Nu ska vi släppa in nästa lag på listan som eh, jag tror det är DG Fors. Vi får väl se. Eh, stort tack. lycka till under säsongen. Ja, tack så. Halmstad BK i juli. Ja, Jocke Hannes. Det, det hatar du inte att schemat ligger så, va? Nej, men jag tror att vi till och med ska plocka in de andra boysen här nu. Just det, det är nu vi har en, ett liten, en liten lucka på mm. tomma 10 där häcken skulle ha legat. Men mm. Samuel har ju redan varit hos oss. Eh, Josip äter Nej. någonting och fyller på med energi. Kul för honom. Kaffe tog du bara till dig själv. Ja. <laughs> Nej men jag tänkte säga att vi kan <laughs> låta Agge ta en tia om du vill. Jag tog ah, godis till dig. Oj, du har suttit hela sändningen. Medan Agge går, går, ja. går så säger jag till de som tittar att Allsvenskan och Superettan och massor annat, typ all fotboll som är bra, ser man på Simor hela våren. Så skaffa ett abonnemang där. Uh, vad härligt det här är ändå Får höra alla tycker jag. Jag blir så himla glad av det. Ja. Och oh. roligt att nu när Aggie gått kan vi ju säga att det är ju kul att AIK är den enda klubben som kommer in med sin egen medieavdelning ja, Fem, sju pers liksom. Ja. Är vi fortfarande live? Ja vi är live, ja. men det känns inte det så. Det var bara alla. du och jag kvar. Ja. Ähm, ja, Kalla har gått, alla har gått. Ja. Ja. Men man blir nästan avundsjuk, nu börjar ju folk rulla hemåt, de har ju fått sina intervjuer klara och sådär. Så man såg liksom hela gänget med Daniela Larsson och de på väg va, ut. Så va, vad så gjorde han men... här? Ja, det är han med minglar tror jag bara. Um, sen tyckte jag också om, jag har ju gått runt här och hämtat in gäster nu när du inte gjort det, mm. så jag har ju fått se liksom här. Tycker mycket om att det är så här, poddare, sen poddar om sin klubb, Och typ för att göra en intervju på upptaktsträffen <laughs> i Stockholm. Det är ändå det är Vilken alltså. podd var det? Men det var en IFK Norrköping-podd. – Ge dem ah, okay. ja. de den credden de, de förtjänar när Det är de de fan credd att köra två dagar i Stockholm för att få tio minuter med Glenn och Totte. Liksom. Ja. Det tycker jag är underbart. – Och det, det, som, det som jag tänker också här. Liksom, så, jag såg inte riktigt Sönsk ut Haglund ut, Haglund. Han var inte glad när jag började fråga om inkast och grejer? – uh, Nej, men det tror jag inte. Men, men jag är väldigt glad att Haglund var här. Jag, jag, det, ja. det gör mig glad. Vi har ju bara två lag kvar, va? Ja, det är äh, helt... Degerfors det, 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 det och Djurgården, det ska, var, Djurgården. Ska, ska vara kvar. Agge ja. måste vara tillbaka till Djurgården, för jag längtar mycket äh, efter mötet Agge och Tolle. För ja. jag tror att vi får in honom också, jag hoppas det ja. i alla fall. Vi ska försöka. Äh, och där har du en liten specialfråga också. Va? <laughs> Just ifrån, För alla som undrar vad den är, lyssna på vårt snitt med Jocke Persson. Men vad är dina intryck av, av gänget vi har haft här hittills då? Vilka har gett ett tryckt intryck och vilka har gett dig en känsla av att det här blir stökigt i år? Alltså, nu får jag gå till mig själv då. Mm. Jag har inte hört Marcus Berg prata så himla mycket live. Jag tycker ändå att han, han utstrålar att han har koll på läget. Mm. Och han liksom säger, men fan Jocke, det är om två veckor, det är lugnt liksom. Mm. Eh, det är såklart jätteskönt för mig. Sen så tyckte jag, jag tyckte Dormas eh, såg trygg ut också. Mm. Så där. Kände som att han hade hamnat på en plats där, som han gillade att vara på. Jag tror fan att man är trygg när man har hela jävla security-teamet med sig. Det är inga Jag <laughs> <konstatering. laughs> Ska säga till lyssnarna också att om det prasslar mycket är att Kalle Nilsson sitter och trycker i sig smågodis där borta på ett <laughs> otroligt S sätt. Sen... Eh, alltså, anekdotiskt från det här då, det är ju vilken jävla av på Anders Christiansen är. Ah. Alltså för när jag var hämtade honom borta i, i, i någon mindre podd som hade honom för oss så... Eh, eh, så väldigt trevligt Ah, det är du som ska intervjua! Så där, liksom, bara, vad fan? Vem fan är du? <laughs> och vad har du gjort med AC, tänkte jag. <laughs> Och sen så kommer han in och så, boom, så gör han drar liksom, på AC-masken. Liksom. Det, mm. det, det är jävligt kul att se sånt ske framför ögonen. Och sådär. Men du, detta visste du om, Josef? 100%. procent. Jag har ju både sett AC i, i mixade, på match, utanför match, på träning. så det det, där, är han, där är han slipad. Ja, men, det, det, men då kan man ju också ställa motfrågan. Varför, varför håller du på med den här oskärna masken? Det, Nej, det är något det något för att trigga sig själv? Liksom, antagligen. De är, ju, de är ju bra på det i, i MFF. För att mm. hitta, liksom, hitta någonting eller någon eller vad fan som helst som kan få dem att och dra på den där masken. För för det, det, liksom... det kändes nästan lite som, det där, som Zlatan när han står och får, när han står i intervju, och, och När, när reportern ställer frågan så står han och ler, så här, mm. så glad, och sen så när han ska svara så, Nej men... Mm. Fan, vad... det, här, det här var inte jag som skulle göra. Det. Men jag tror, ni fattar... Jag tror ni fattar vad jag menar. Eller hur? Ja. En grej som var intressant för mig att se var ju att jag vet att ni har ju inte på det sättet jag har gjort, lyssnat på massor av intervjuer med Glenn och sådär. Alltså det gör man ju för att man håller på den klubben. Ja. Men han ogillar inte att lägga ut texten, Glenn alltså. Nej. Är... Varje fråga blir ju en sån, okej, okay, vi tar det från början. Så där. Men vad tycker du? För att jag ju frågat, alltså ni har ju bara haft det intrycket av att man har sett en video och han skrek på en träning och, och allt det där. Vad har du för intryck av honom? Av att ha hört honom, ändå lite mer få berätta saker. Ja, alltså det, man förstår vad man menar när, alltså, när man pratar om det här att han, han liksom utvecklat spelare och hela den grejen. Alltså det, den premissen landar ju direkt. Sen är det ju alltid liksom så här... Det är också skillnad på att säga saker och att säga ord. Mm. Som egentligen liksom, det bara är utfyllnad, som jag är ganska bra på själv. Men, han, han ger ju det här genuina liksom intrycket av att vara mån, alltså nä, nästan förmån ibland om att, eh, att det ska funka och att alla ska klaffa, att alla ska gå åt samma håll. Och att Det behöver nödvändigtvis, nödvändigtvis inte vara en, liksom en negativ... Eh, Ska säga, en negativ egenskap, men jag tror att det, det är liksom, alla kommer ju inte gå åt det hållet exakt samtidigt, utan man får släpa mm. vissa och vissa följer med av sig själva. Så att det är... och om de inte går att det håller känns som att den blir out? Alltså, ja, det är det, var att... det jag skulle säga. Jag tänker att en sån tränarstil är ett sätt att... Man vet att typ tre spelare kommer inte klara av det och de kommer försvinna då. Mm. Men de som klarar av det känns som det kan, kan bli bra. Han gillar ju att säga ordet, att han inte är en medelmåtta, han gillar han ju väldigt mycket. Ja, det, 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 han det hat, det, ingen hatar medelmåttighet så mycket som Glenn. Nej, nej men exakt. exakt, det återkommer väldigt ofta. Vi har Degen om fem minuter. Jag tänkte, man kan ju säga också, vi kommer nog inte prata ner den andra kuppmatchen idag. Det får bli på, på onsdag mer. Vi sa ju det i det början att vi gång. kanske skulle ja. återkomma till det. Men man är lite för trött i huvudet för att komma med en djup analys av Häcken-Djurgården nu, tror jag. Så Det får Tolle kanske lösa, eller Mange eller vem det nu blir. Ja, om de inte är lika marinerade i skallen som vi. De är ju sist ut här Och också. Och säkert jättesugna på att snacka 0-3 mot Häcken. Ja, det, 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 tror jag, det tror vi säkert. <laughs> uh, du har inget från chatten, Kalle, förresten? Nu, nu Men när det blev en liten, liten, lucka. Vad är fantasy-koden? <laughs> KU4FCM. Ska... Shit, jag jag har, har du den i huvudet? Jag vet inte, det kan vara fel. Ja, så ska, ska vi, vi göra så här nere? att jag frågar om Agge Då redo hoppa in igen om någon minut, så går jag bort och hämtar Degeforsen. Ja, men gör ja. det. Ja, för det är väl ändå det är väl dags att gå tillbaka till lagen och spelarna och tränarna och sånt, va? Eh, tänk jag. Så är det. Gör så, mm. och stäng dörren efter dig när du går, så, så <laughs> låter det bättre. <laughs> det, var mest, det var bara ljudmässigt alltså. Så att, när kommer Agge Spångberg med, med en kopp java helt enkelt? Jag undrar om det här var bra för Agge att ta en paus nu eller om han bara skulle ha kört hela vägen till the bitter end. Det blir lite, samma effekt, det blir lite samma effekt som, eh, ni vet på Expedition Robinson när de typ tre fjärdedelar in får de ringa hem. Då bryter de ihop totalt. Exakt. Och det är det som jag tror kommer hända här nu med, med August när han fick i sig en kaffe och någon sorts liten bakelse. Nej, det är, är det här Arkiv X? <laughs> <laughs> Bara kaffe blev uh, det. Men det ska nog gå bra. Det är bara två lag kvar. Summerar det här på något sätt. Men eh, Degerfors och Djurgården har mm. vi kvar, om inte jag har räknat fel. Det stämmer bra det. Ja. Och då kan vi nog vänta oss, jag vet inte Josse Bladan, det är du som har varit bokningsansvarig, men jag tror att vi kan vänta oss Andreas Holmberg och Sebastian Olsson vi Så, väntar, Eller eventuellt bara, bara, bara Sebastian Olsson Bara Sebastian Olsson Bara Sebastian Olsson bara eh. Sebastian och eh, Tolle och Mange. Mange Exakt. och Tolle. Mange och Tolle. Det, det kan bli en duo lite längre fram kanske. Mange och Tolle. Ja, ja. Kanske. kanske. Eller? Ja, ah, Det var men du som sa det. Det kan bli det här i alla fall. Det kommer inom, det garanterat bli. Degerfors som vi har om tre minuter. Uh, känns som att hela liksom, totosvenska svenska redaktionen har pendlat lite kring Degerfors. Jag hade dem på kval för... Ja ah, men så innan kuppen. Mm. Nu har jag det inte. Nu de har jag flyttat upp dem två snäpp tror jag. Mm. Mm. Vad, vad är det som har gjort det då? Nej, men jag, tycker att de har, jag tycker att de har imponerat så pass mycket i, i, i kuppspelet. Jag tycker att de var bra mot... Mot eh, Malmö FF, inte minst. Eh, och jag tycker att de ser lite mer organiserade ut, lite mer stabila mot vad de gjorde i fjol. Nu eh, skiter vi lite i vår analys här och säger istället <laughs> välkommen <laughs> till Sebastian Olsson som ska få svara på de här frågorna. Eh, hur är läget? Eh, man börjar bli lite trött, med, eh, <laughs> eh, Men annars eh, är det bra. Jag förstår det. Några har fått den här frågan, men vad är den vanligaste frågan du har fått svara på där ute i vimlet? Uh, ja, det är de här enkätfrågorna. <laughs> <laughs> det har varit må många samma frågor, men uh, uh, ja, är det är väl vem som vinner guld. Uh, vad har de svarat på tio gånger? Och då har du svarat? Uh, Malmö. Malmö FF. Mm. Uh, för er en del då, tippade precis av för kval av, uh, av experterna och journalisterna. Mm. Jag, jag var precis inne på ett innan du kom in här, att jag efter kuppspelet har flyttat upp i ett par hack. Vad, vad känner du om du på något sätt ska liksom summera någon form av försäsong? Nu är inte kuppen mm. riktigt en försäsong i och med att det är nu tävlingsmatcher, mm. men träningsmatcher och kuppspel vad, vad är din känsla kring vart ni står i och men Just nu känns det bra. Uh, ser man till alla matcher som har varit så har egentligen varje match blivit bättre och bättre. Uh, jag hörde ju när ni snackade om uh, Malmö-matchen lite här nu. Och den var ju, det var ju bra kvitto på vårt försvarsspel i den matchen. Eh, sen nu senast mot Elfsborg så, så var vi bra med bollen i, i den matchen och ja. Förde väl det mesta av spelet i den matchen, även om vi inte skapade så mycket lägen. Men, men. Eh, nej, det börjar, se, det börjar se bra ut. Vad är det som är bättre då, rent konkret? Liksom, nej, vad har så, ni fått in som är bra? eller liksom, Har ni ändrat på någonting som, som har gjort nej, det bättre? Jag ändrat, har väl inte gjort så mycket, men vi vi är ju trygga i vår uppspelsfas visar vi mot Elfsborg nu senast. Sen, vi, alltså vi behöver bli lite eh, mer bestämda sista tredjedelen. Liksom. Vi, vi kommer fram till mycket, ja men här, här kan det bli farligt liksom, men det, det blir inte riktigt så. Eh, så där finns det ju steg att utveckla. Eh, sen är vi bra i vårt, i vårt låga lag, försvarsspel eh, och det höga kan vi ju utveckla lite. Jag vi har, i totosvenskan vi har gjort lagspecifika avsnitt här inför den allsvenska starten där vi har ägnat ja, men ett helt avsnitt åt ett lag under vissa bestämda kategorier mm. där en, en kategori var eh, fanbäraren och eh, där jag, jag var ansvarig över Degerfors avsnittet och utsåg mm. dig till det. Du mm. börjar komma upp i många. Det här, jag. Ja det hörde det till mm. och med. Fan, ni ser det sprids i all En annan trotjänare som ju har försvunnit i Adam Kalén trots sin liksom, unga unga ålder gått i Blåvitt. Mm. Känner du att du har ännu mer på något sätt ansvar på dina axlar i och med det? Nej, det tycker jag väl inte. Uh. Nej, nej, jag vet inte vad jag är mm. men riktigt. Uh, nej, nej. Om, du, om du tycker nej så får du svara uh, nej. nej. Då får man, då får man svara <laughs> det. Ja, nej. Om, om jag ställer frågan så här, för att, om vi kollar tillbaka på fjolåret. så det är ju en, Helt otrolig höst. Som, alltså det är nästan värt för alla att gå tillbaka och liksom kolla den hösten som Degerfors gör. Mm. I andra änden av spektrat så är det en vår som är under all kritik får man ändå säga. Ni inleder med sex raka mm. torsk och, och det läcker och ni släpper in en väldig massa mål. För dig som kommer vara en av de där bak. Vad talar för att det inte, liksom hur mycket har ni pratat om det nu under vintern? Att det får inte se ut som det gjorde defensivt under, under förra våren? Nej, men alltså vi... Som jag sa så har ju varit låga försvarsspel varit... Det är ju bra. Vi gick ju in förra säsongen med en tro på att, att vi skulle pressa lag högt och, och det funkar ju inte. Vi fick ju ja målchans mot oss hela tiden känns det som. Så att jag tror mer på det att, att ligga lågt i vårt försvarsspel för där är vi ju ja men, bra och sen är vi starka i kontringar också. Så vinner vi bollen så, så är vi farliga där istället. Just när du nämnde kontringen, Vi har pratat om det i tidigare avsnitt. Alltså att eh, Dian Vukojevic börjar se ännu mer bekväm ut i sin roll. Alltså Damian Pavlovic har kommit in. Diego Campos har ytterligare alltså ett år i benen med liksom, Degerfors spelstil och, och allt det där. Hur, hur ska ni göra för att bli ännu mer effektiva i kontringsspelet? Alltså, en sak är ju att komma till lägen, för de kommer ju komma till mm. tid, Men att, att vara kliniska som ni var, mm. Egentligen mot, ja, bortsett från den uh, Campos-läget mm. som kunde sluta 2-0 tidigare. Mm. Men eh, att bli ännu mer eh, kliniska där, där fram? Eh, ja, men vi pratar mycket om liksom, löpningar in i, i box, att, eh, att vi kommer i olika ytor när vi löper in där. Oftast är vi ju ganska många spelare i straffområdet, men eh, blir det inga rörelser eller någonting där inne då är det väldigt lätt för motståndarna att försvara sig. Men... Sen när vi får lägen till det så är det ju också, vi pratar mycket om att ja, de offensiva spelarna ska kuta liksom. De ska, mm. När vi vinner bollen så är det bara Bring just, just Diego Campos. Där, där känner jag att det måste finnas en skön story. Med den. Det måste ju vara en kulturkrock när den killen med den blonderade frissen... Från Costa Rica. Den spelstilen, hela den viben han har, när han landar i bruket. Det måste finnas någon kul grej som har inträffat med honom. Visst har du någonting? Ja, är det. <laughs> eller är de, de barnförbjudna? <laughs> Nej, det är det inte. Han är... Nej. Uh... Hur, är han som, hur är han som person i, i omklädningsrummet? Och på planen har vi mm. sett allihopa hur, lite grann ja, hur han ja, är. Ja, helt, han till hur till är han utanför planen? Uh, ja, man är, han är jävligt rolig. Alltså, han, är, han skojar ju frist i omklädningsrummet. Och, uh, till skillnad mot planen där är han ju <laughs> tokig ibland när han håller på. Men, uh, han är jättesnäll och ja, men rolig. Han är skön. Det var ett föredrag som var här innan vi drog igång vår livesändning handlade om lite grann hur man hur man ser på, på, på tränarsituationen. Det var en omröstning där man fick mm. rösta. Är vi för snabba med att sparka tränare i Sverige? Vi har Jocke som håller på IFK Göteborg mm. med allt som har hänt där de här veckorna. I fjol så tror jag att det var sex tränare som fick gå. Mm. Det höjdes röster liksom utifrån sett mot er eh, tränare du och Holmberg och Solberg. Hur liksom, hur trygga var ni när ni kollade tillbaka på den tiden? För att det är så mm. så här, Sex raka torsk inleder ni med. Mm. Men nu, med facit det känns det som att de sitter så säkert som det bara går. För att ni, mm. ni har någon tro på varandra internt i gruppen. Att Ni, liksom, eh, ni, ni litar på varandra. Håller du med? Är, är det så, liksom, eller är det bara något utifrån man uppfattar? Nej, absolut. Så är det ju. Eh, hela gruppen stod ju bakom eh, Tobbe när när det stormade som jag kände väl själv att vi spelare hade, ja, eller fick ta på oss det mer än, än tränare nästan. De har ändå tagit upp oss till allsvenskan och höll oss kvar första året och sen för, bara för att sex matcher förluster så ska de ryka det. Nej, det, det köpte jag inte riktigt utan jag la väldigt stor vikt på att vi spelare skulle göra det mycket bättre än vad vi gjorde. Ni, ni har ju förlorat ändå kanske två av allsvenskans eh, starkaste defensiva pjäser på, på ett sätt i, i form av Kalén och då. Hur eh, ersätter ni det tappet? Nej, det är klart. De var ju jättebra. Eh, Lagerbielke kom in och, och styrde upp försvaret rejält. Men nu har vi fått in Seid, eh, Jätte ja, men stabil eh, mittback. Eh, kommer vara kommer att vara otroligt nyttig när vi ligger i vårt eh, låga försvarsspel. Han är inte, han, både han och jag är inte de snabbaste spelarna, men han är ju rejäl och, och liksom smäller på och offrar sig själv och eh, sådär. Och Damian har väl inte riktigt eh, Kalens eh, spelstil på mittfältet, men han är ändå en liten terrier. Liksom. Han, han gnager och skaver lite och den är otroligt bra med bollen också. Vilka, nu pratar vi lite nyförvärv, sådär. Vem, vem av dem, om du bara får svara ett, vem, vilket namn har stuckit ut mest i positiv bemärkelse? Vem har imponerat på dig? För att det, det har vi också pratat i den här podden mm. om. om uh, den gode vanish, liksom, uh, det kommer okända spelare från höger till vänster. Mm. och, och sådär, uh, Men uh, ofta liksom, mycket, mycket fynd, mycket kap spelare som man inte hade koll på sedan innan. Mm. Vem, vem skulle du säga att vi utifrån borde hålla ett extra öga på den här säsongen? Ja, men Det är nog Damian. Mm. Uh, han är ju ja, men otroligt bollskicklig. Liksom. Sätter man inne på honom så löser han ju ja, nästan alla situationer. Uh, så han, uh, har jag nämnt till flera, Att han kan vara till uttrycken. Även Sondre i mål känns... Ja, han har blivit lite snackisk kring efter kuppspelet efter Framförallt ja. kanske mot Malmö FF där ja, han, man han har ett riktigt sett, fina ja, han har sett jävligt bra ut. Uh, agerar med pondus där bak, styr och ställer. och gjort många bra räddningar så att de två ska nog flagga lite extra för. En stor snackis som har varit egentligen båda sångarna när ni har varit uppe nu är ju inför hemmapremiären. Inte minst så fick man följa den eh, dramatiken i den här SVT-dokumentären. Eh, mm. Gräset på Stora Valla inför. Mm. Nu inleder ni väl borta mot ja, bajen, bajen. Va? Så att det får, det får en vecka till på sig. Ja. Men hur är, hur är mattan på Stora Valla? Ja, enligt eh, rapporterna så eh, ska den väl vara bra för årstiden. Så att förhoppningen är väl att vi ska få en riktig hemmapremiär i år. Vi vill inte se några så. jävla matcher i Örebro. Liksom. Nej, nej, fy fan, vi fan inte. Spela någon gav gav bort det, får... det till Häcken liksom. Ja, precis. Nej, nu, <laughs> nu har vi sista träningsmatchen där på fredag. Sen hoppas jag att vi slipper spela där. Det hoppas jag också. För att Stora Valla, det, det är någonting med den där jävla, jävla arenan alltså, som är så fint. Jag älskar att, älskar att komma dit. Jag hoppas vi, vi får göra det under säsongen också. Eh, sagt, tusen tack för att du tog dig förbi. Och stort lycka till under säsongen också. Så hörs vi! Tack så mycket! Degerfors var det, Kalle Nilsson. Nu tror jag att vi har ett lag kvar på vår allsvenska lista. Har vi betat av 15 av 16 lag alltså. Och det som är kvar som dubbel, av en händelse. Dubbel diff på ah. slutet. Ja, det är det här Fredrik Arnesson har suttit i hela sändningen att på er. Det är <laughs> ah, av en lögn. Som av en händelse de som är tippade att vinna allsvenskan 2023 av media. Har, kommer har kommer de in, in där, Kalle? Ska det vara någon mm. som har ryckt i dörren? Tapper är väl där ute? Eller? Han drog och, och käkade kakor, eller? vad? Han skulle hämta Mange och Tolle. No show. Vi kan ju prata om... om vill, vill vi säga någonting mer om Degerfors? Eller ska vi gå vidare med Djurgården? Jag tycker, vi satsar, jag tycker jag ser en, en skalle som jag känner igen där. Ja, ah, det, det gör jag också. <laughs> det ska jag, ja, jag kan hoppa ut. Okay, det är lugnt. Okej, okay, poppar så. av, ja. eh, så får Mange och Thomas Laglöf slå sig ner på högersidan. Mm. Eh, är, det, är det sista bokade intervjun nu, eller? Det stämmer. Mm. Fan vad peppade ni är nu. Det ja, är uselt för oss att få er sist. Nej, men nu går har, ni några, har ni några frågor som vi inte har fått än? Ja, ska vi försöka Så fundera vi. ut något? Uh, Enkätfrågor kanske? Ah, alltså, jag ja, har ju en fråga från, från, från Tapper, men jag vet inte om jag vågar dra den. Eller vågar jag det? Ja, ska vi börja med det bara? Helt jag vet inte. Det, jag vet inte vad jag... vinner Allsvenskan? Nej. <laughs> <laughs> Nej, jag sparar den till slutet. Jag är uppenbarligen ljugon om, om någon i den här lokalen kan någonting. Eh, blev ni förvånade? Ja, lite kanske. Det brukar vara Malmö. Så alla år jag har på i Allsvenskan i varje fall så har det varit Malmö som varit tippade. Så det var väl ändå lite överraskande tycker jag. Med tanke på förra matchen så fanns det ett annat lag som skulle kunnat varit där uppe också kanske? Ja, men röstningen skedde väl innan tror jag. Aha, så det jag var så det var. Det, för jag röstade idag, då räknas <laughs> det <då. Då röstade laughs> alltså de <laughs> inte är med <laughs> alltså. <laughs> uh, men hur, för, för att det pratade vi med, uh, vad fan var det vi pratade med det om? Uh, men om så saker, ja, Marcus Berg och Blåvitt, med allt som har varit där de senaste veckorna. Mm. Att, så där, de är tippade nya och jag ställer då frågan hur mycket tror du att det, de skriverier och den, den då turbulens som har varit där påverkar folks allmänna bild av det? För att jag, jag tror inte att så, särskilt många har Djurgården utanför topp tre. Men, men kanske sådär det är ni är inne på. Att jag blev också mm. lite förvånad att jag trodde att det skulle ha större impact. Men det kanske är som, som många säger att det tippades innan då. Eh, vi, vi ska inte stanna för länge i det som var i, i helgen. Eh, men, men ändå lite grann. Hur, om vi börjar med dig Tolle. Hur har analysen i, i staben varit kring matchen mot eh, Häcken? Vi eh, ja, håller på och väljer vad vi ska ta fram, ta fram till spelarna just nu. Men, eh, Nej, vi gör ju ingen toppmatch och samtidigt är Häcken väldigt bra. Det är bara att lyfta på hatten. Vi ska inte komma med några ursäkter, men så dåligt är det inte. Jag pratade med Axén här precis och han sa “Ni är inte så dåliga. Vi har en riktigt dålig period efter att vi på typ två minuter ger bort två mål. Sen kan de göra fyra till de sista tio minuterna, första halvlek. Då är vi riktigt svaga”. Så då kunde det ha blivit riktigt blodigt, även om 0-3 är ganska blodigt det också. I övrigt så är det absolut ingen bra match från vår sida, men det är inte sån katastrof mot så väldigt bra Häcken. Så vi, vi, vi behöver bli lite hållfastare, lite stabilare i våra, i våra svackor. För så har det varit nästan alla matcher vi har spelat i år, att när vi har fått lite svackor så har de blivit lite för djupa. Vi klarar av att stänga till då. Att, ja, men har du en lite tuffare period i matchen, ja, men se till att vi kommer därifrån med inte släppa in något mål och så jobbar vi oss tillbaka in i matchen. Så det är väl någonting vi ska se till att vi har på plats i allsvenskan. Igång. Kanske också ett, ett mer utzoomat perspektiv då, för att ni har ändå känts väldigt stabila på försäsongen och så kommer eh, tröjsläpp bästar och monster och så är det 2-3-0 direkt. Liksom. Är detta en svacka nu då som ni är inne i? Eller kan det vara bra att den kommer nu då eller är det liksom bara jobbigt att få det precis innan säsongsstart? Alltså, vi hade ju helst avancerat i Europa och spelat en titelmatch. Någonstans. Det kan man tänka sig. Ja, ja. Så att, äh, helst hade den ju inte kommit. Men samtidigt, vad, vad drar man för lärdomar av det? Det måste vi ju någonstans äh, bryta ner. och det är klart att nu finns det ju saker, konkreta saker att ta på och det måste vi ju såklart gå igenom och analysera varför. Och framförallt med, med mitt bolltapp och de bolltappen som var i söndags så är det klart att det, det är inte vi. Vi brukar inte ge bort så mycket. Utan som Tolle var inne på. De här, Dalarna vi hade förra året, då, då spelade vi kryss i dem. Eh, och Sen när vi växlade upp, ja, då gjorde vi två mål framåt och så var det frid och fröjd. Eh, så har det inte varit hittills i åren. En skillnad som jag tycker mig se, som är väl främst riktad till, till dig och, och i viss mån Kim som inte är här. Men, men det är ju, i och med Europaspelet så har ni ju, i alla fall enligt mig, liksom, det, är en, det är en bredare trupp och även bredden är också spetsigare på pappret. Eh, nu har ni spelat liksom, tuffa matcher redan i den här delen av säsongen. Hur är det som tränare balansen att någonstans ställa bästa laget på banan men också, tänker jag, hålla en hel grupp nöjd? nöjd. Förstår du vad jag menar? Att ni har ändå gubbe 12, 13, 14, 15, kanske någon månad 16 som tycker att fan, det är klart att jag ska spela. Alltså det har ju varit en viss rotation. men Nu klev Besard in bredvid dig på mittfältet igår. Eh, han tycker väl att han ska starta, såklart. Förstår du frågan? Ja, jag hålla... förstår frågan. Och så, så är det ju hela tiden. Eh, att... Eh... Det är bara elva som kan starta fotbollsmatchen. Sen är vi ett helt lag som vinner matcherna. Mm. Väldigt viktigt vilka som kommer in i matcherna till exempel. Vi har haft otroligt bra eh, effekt av, av avbytare i många matcher. Kvartsfinalen mot, mot Malmö kommer vi in och får ett jäkla tryck helt plötsligt i Jag andra halvlek. Vi kommer in med pigga ben och så. så att det är, och sen har alla i en trupp lite olika eh, faser i sina karriärer. Vissa är där och liksom känner att jag måste spela varje match, annars är jag besviken och andra tar steg. Så att just nu kommer vi in i en sån period när okay, nu är det, okej nu har det varit fyra matcher på elva dagar, men sen har vi en hel vår och det är en match i veckan. Ja, då blir det lite annorlunda. Då, då är det klart att det kommer alltid vara tufft att tvinga sätta bra spelare utanför. Vi hade den förra våren också, att man tvingas sätta bra spelare utanför och sen helt plötsligt så är det väldigt mycket matcher helt plötsligt sen från eh, juli och framåt. Och då behöver man alla spelare och framförallt måste man vara i form när man får chansen. Så att, eh, än så länge så, eh, så har vi inga problem med det. Och, som jag känner den här gruppen, så de, de älskar att prestera på fotbollsplan tillsammans oavsett om det är, är träning eller match. Så att, eh, det är vardagsmat att den typen av problem måste man helt enkelt bara hantera. Tänker man på något sätt så där med spelar att kasta in. att Den klassiska skrev väl Gunnar Solskär som var liksom super i United sent 90-tal. Han backar bandet ordentligt här Aa, nu Exakt! exakt. <laughs> Nej, men, för en, en sån spelare som jag tänker på som ni fick den effekten av upplevde jag det som i somras i ganska många matcher. Inte minst i Europa-spel var ju som ju har om inte annat egenskaper som jag kan tänka mig som försvarande spelare, är en jävla mardröm att få en Jola mot sig sista 20 med pigga ben. Resonerar man på något sätt så att fan den här spelaren kanske till och med är en bättre inhoppare än en startspelare? Finns det något sånt eller är det något som bara vi hobbytyckare lite grann äh, tänker kring? Nej, men det är klart att det kan finnas vissa spelare vars egenskaper kommer bättre till sin rätt när det blir ytor. och det kan du göra senare i matcher när folk blir tröttare. Men det beror helt på matchbild. Det, och när jag nämner tror jag att han startade nästan alla matcher i Europa. <laughs> det förra Om det är året. någon match, ja. Om nej, det är ja, på Sy nej. Nej. Bergen, Han, han startade inte alla, men ganska nej, många nej. Var i varje fall. Så, så liksom, han var framgångsrik även när han startade. Men det beror på matchbilder. Men det, Du måste få ihop det där och det bästa som tränare, trots att det är tråkigt, så är det ju att när du tvingas Ta jobbiga beslut, sätta Mange på bänken fast han är jäkligt bra fotbollsspelare. Det är, det är bra för Djurgården vi måste ta tuffa beslut. Det är värre om det är tvärtom, att man måste spela spelare äh, som inte är i form. Det, äh, det äh, är betydligt bättre åt andra hållet. Ett, ett av nyförvärven, det kanske mest uppskrivna, är Oliver Berg, eh, En av Allsvenskans bästa spelare i fjol i Kalmar som du har fått känna på lite grann mm. eh, att spela med. Kan du liksom sätta ord på vad det är som gör honom så jäkla bra? Men först och främst så är han ju extremt skicklig i eh, mellanytorna. Där är han ju kanske, i mitt tycke, bäst i allsvenskan. Eh, sen känns det som att han kan spela på alla offensiva positioner. Eh, han finner ju liksom sig själv i, i, i bra ytor, nästan var han än utgår ifrån. Eh, smart spelare. Eh, vill vara delaktig i liksom, diskussioner vi har och, och liksom, det är en fotbolls, eh, fotbollshjärna. Eh, så det är klart att, att hans sjukdom här i de sista två matcherna, det är klart att det har varit äh, olyckligt. Äh, samtidigt som, som äh, nu tror jag han har en, en, en jävla hunger att komma tillbaka här. Har det inte också ryktats om hans galna löpstyrka? Att han liksom är ute och springer när ju, han sover. Liksom. Normen är ju galna. Är det någon skidåkargrej där menar du? <laughs> ja, det, det måste vara något sånt. <laughs> ja, är... Men han, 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 han dödar alla i spåret eller? Han och Piotr tror jag Piotr tänkte jag säga. Mm. Det känns precis mm. att... De drar de det stora lasset. Och var ligger du då? Eh, medel kanske. <laughs> medel, min Nej, nu är du blygsam. många har ganska många meter i ja. benen. Han är inte den snabbaste spelaren Nej. i laget, men han har ganska många meter där ute på jag plan. Mm. Gör, i alla fall. Mm. Hur, ja, men hur ser du på, på, på din roll då? För att, eh, Det känns ändå på något sätt som att eh, i, i takt med att det finns liksom, så enormt många skickliga, framförallt tycker jag, kanske är mittfältare, inte minst så upplever jag ändå som att eh, om jag hade haft Thomas jobb så hade du kanske varit den hade stoppat ut först på det där mittfältet. Hur ser du på din roll inför det här året? Har den förändrats någonting eller tänker du liksom ganska lika mot? Tidigare? Nej, i grund och botten så är det väl detsamma. Sen finns det alltid delar i en spel som man vill utveckla hela tiden och, och, och bli ännu farligare i vissa ytor och så vidare. Så att, och det är ju ett samspel med ens lagkamrater och det handlar ju om att skapa relationer. Det är ju det viktigaste i fotboll. Jag menar relationer vecka ut och vecka in och på träning eh, lär man ju känna varandra på ett helt annat sätt. Då. Eh, man ser ett rörelsemönster i, i hur, hur vissa rör sig och så vidare. Så att, eh, vi har ju extremt bra spelare på varje position så att, eh, och det handlar ju om att skapa band till varandra. Eh, och jag tycker det var det som var framgångsrikt förra året. Det, i grund och botten så spelade det faktiskt inte så stor roll vem som spelar. klart det gör det. Men, men i det stora hela kunde vi byta tre, fyra gubbar i, i elvan och ändå få ut samma Djurgårds tänk och sätt att spela. Eh, så att vi har en tydlig strategi. och Sen så handlar det om att liksom, alltså, göra skillnad. Det, är liksom, det, det, är det, vi, och det gjorde vi inte igår för att ta ett exempel. Det, då var vi lite blygsamma, lite rädda liksom, och så vidare. Så att det handlar om att vilja göra skillnad. Det är då vi är vi som bäst. Ja, för just, just det liksom att så här, våga spela ert spel oavsett lite grann vilka ni möter och vilka som ni stoppar ut på banan. För Det, det var i alla fall liksom bland supportrar och, och i viss mån media som diskuterades också. att eh, Kanske framförallt i bortamötet mot Lech Posten, att så här, Man var lite förvånad. Att, fan, ett Djurgården som var så bra som Djurgården kan vara. De kan gå ut och liksom verkligen störa Postan. Det gjorde vi ner väl i någon mån också. Sen så dör ju matchen med hemmamötet med det röda kortet och sådär där. Men... Det var en brutal skillnad mot de matcherna förra året på bortaplan också. Liksom. Ja, håller du med om den matchen och, och kanske nu då mot, mot Häcken också? Att ni... Ja, fega är ett hårt ord, men, men lite åt det hållet. Eh, det är en väldig skillnad att gå ut och spela när du är mitt i säsong. och, är, och liksom, Nu ska vi ut och möta Postna borta. Vi har inte spelat någon match som är i närheten och det är på naturgräs i början på mars. Så jag, jag tycker vi hanterade den matchen, matchen ganska bra. Sen är det klart att vi hade önskat mer av vårt anfallsspel och där kände vi att vi kunde slagit oss lite mera, lite mera fria när vi fick chansen. Men det, den matchen spelmässigt, att få broms på, på Poznan där nere som vi gjorde och skapade de två bästa målchanserna i matchen. Det, det tycker vi är ganska okej. Okay. Det resultatet där nere som var en katastrof som satte oss i en väldigt jobbig sits inför hemmamötet och sen gjorde utvisningen att det blev ännu tuffare hemma. Då. Så att... Fotbollsmatcher, de lever lite sitt eget liv och påverkas av resultat. I, I höstas, då smällde vi dit de där lägena som Joel och Viktor hade nere i Polen. De satte vi när vi mötte Reika och Sepsi och Gent och så där. Vi var nere i Gent och vann. Vi hade ju knappt, ett, knappt bollen, men Mange slog en hörna i, i pannan på Mackan och så vidare. Så att det är ganska små marginaler. Ehm, mm. så att, eh, vi, visst, vi hade kunnat önskat mer av vårt anfallsspel när vi väl hade fått broms på postnaden där nere. Mm. Det hade vi kunnat göra, men det, det var absolut ingen svag insats i, i en match i Europa i början på mars. Det tycker jag inte. Eh, håller med. Det ska bli jäkligt intressant att följa er. Och nu då, mm. visst, Favorittryck i alla fall från mediehåll. Eh, stort lycka till både Mange och eh, Thomas till, eh, till säsongen som, som väntar så, så hörs vi säkert igen. Hade inte du någon fråga? Fan, åkte jag på den <laughs> nu? Ja, okej, alla Djurgårdar nu. Det här är jag inte, inte för att jävlas nu. Eh, vi var nere och, och intervjuade Jocke Persson i, i Varberg för, för ett par veckor sedan. Och då sa han att han också hade haft smeknamnet Tolle en gång i tiden. Men då var det att... Det på, du, vet, du vet vad det betyder på skånska? Ja, självklart. Ja. Och vad är det, det betyder på skånska? Ja, det betyder bajskorv. Och, men, men det, och det ville han då att han skulle fråga. Jocke ville att jag skulle fråga dig <frapp> om, vad det betyder, om du visste vad det betydde. Men det ja, visste jag vet du det det, liksom? vet definitivt. Det var därför jag tackade nej till Malmö någon gång på tidigt 2000-tal. Kände det tide, tide, 2000 inte läge att spela det. Men det är inget som påverkar din syn på ditt smeknamn i alla fall. <gillar> ja, det är svårt att välja. Jag vet inte om den killen, killen som hittade på det här gick i mellanstadiet, om han visste om vad det betyder på skånska jävla va. Det Pioter va som kanske kan skratta lite lite grann när när det kommer. Jag vet. vi ska ta hålla på nu. Ni ska få gå hem nu. Kommer aldrig få en intervju med men gör igen. Tusen tack för att ni kom förbi och tittade. Tack enormt för det. Eh 16.12 är, är klockan och vi har avverkat 16 jävla lag i den här otroliga serien som vi, eh, vi kallar Allsvenskan. Jävla många alltså, jag trodde jag skulle slippa, eh, slippa ja, den. Han, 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 den dörren kan du inte öppna och, och låta vara var, var ostängd. Eh, var, vilken dag har vi haft! Vilken det är typ uh. tittarrekord live. Det, det har är hängt det? massor folk med hela vägen. Ja, fan vad kul. Eh, svinroligt. Och fan, fan var kul att bara köra i tre timmar så här ändå. Ja, det får man säga. Kul för alla utom dig. <laughs> August kommer har, att sova har, gott i natt. Precis fram, för vi har 140 likes, på 200 så kör vi live från, från ja. Arnusson, vi. Ska förklara <laughs> att, vår galne producent hörs ju inte då, va? så att, eh, han är 60 likes på klippet ifrån att ta en Avin med Freddy Arnesson. Det kommer han göra ändå. Som livesänds? Ja, live. oj. Oj, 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 oj! Jag ska in like. Det. Det, det är kul att, att det har exploderat, även den parametern, så att det är live-tittare. Vi är uppe och pushar mm. 2000 varenda, varenda avsnitt, så det är svinkul. Men glöm inte att tumma upp. Uh, tum tumma upp klippet på, på Youtube. Det är, det är bra den, för algoritmer och allt här. det här. Vi kan ju säga att uh, ja, men Youtube Twitch, om man vill kolla live. Uh, och Så tummar man alltid upp klippet. Man följer och prenumererar på kanalerna där. Och Sen så kan man gå in på så här Spotify och sånt och ge någon superrecension. Och sånt. Alltså gör allt sånt så vi fortsätter spela runt. Men framför allt, mm. skaffa simor för att se allsvenskan och ja, superettan. Spansk fotboll, italiensk fotboll. Allt uh, kul. Vita hästen är ju ute i, ur <laughs> i, i, i allsvenskan. AIK <laughs> hockey. <laughs> hockey vann igår. Mot då, då, då. Ja exakt, Utjämnade ja, men... ja, ja, tycker Jag, alla ska skaffa. jag, jag eh, tänker, när det, det, det tappar inne på att det ska göras reklam för oss. Skicka en länk till en kompis som gillar Allsvensk fotboll. Det, det är väl det, nästan det bästa man kan göra. Ja, här, absolut. Kan... absolut uh, och vi, vi växer så det knakar och det är söndagsintervjuer och det är lagspecialerna nu. Och, och vi vill ändå, jag vill ändå poängtera det också, att lagspecialerna, det är inte liksom bara för de redan frälsta. så att säga. Att det är tvärtom bara... nästan. Ja, nästan tvärtom. Att, mm. eh, håll, bara för att man håller på IFK Göteborg behöver man inte skita i att lyssna på Malmö FF-avsnittet. Det finns eh, kul innehåll och saker att lära i, i alla avsnitt. Eh, är det någon så där spontan sista känsla? Vi kan konstatera att eh, år två av Totosvenskan så enligt experterna i alla fall så det är ingen av ingen som kommer att fira några framgångar i år heller. Nej. Det är, det är Josip som tredjeplats. Är... Visst är det två hemmamatcher i Svenska cupen nästa år för IFK Norrköping va? Ja, det är... Ja, det är... ja, Tapper är väl mest nöjd då kanske. Mm. Sjua. Mm. Är det, det Tutte svenska en curse över våra lag? Det är inte så, ja, det. så fort ja, det, man det, lämnar det. podden, om man nu ja. mot förmodan skulle bestämma sig, så blir det SM-guld i rad. Ja. Hur... Så här då? Om det är jag, om jättebra jag... för den här podden att ingen av våra lag vinner SM-guld. Ja, det hade ja, varit det är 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 fruktansvärt att lyssna på. Framförallt att AIK inte går bra. Men jag ställer frågan till dig först Jocke. Vi tar varvet runt. Mm. Blåvitt tippade nia. Mm. Hur många placeringar fel har de? Upp eller ner? Ja, det, får man, det får man avgöra. Det är ja, du som är vår expert. Jag tror att vi hamnar sjua i år igen. AIK mm. tippade femma. Vi har oss två. Oh. Mm. Kan man se hur många som satte vissa lag på vissa platser i mediatipset? Jag vet inte om det skickas vi jag efterhand. Jag det det mm. eh, mm. okay. eh, åtta, Peking. En placering fel alltså. Ja. Trea Malmö FF. Det är för lågt. Det, Nej, det, det är tre. Topp tre. Vi men. slutar där. Vi slutar trea. Två eller Nya vina. ödmjuka MFF. Ni ni har ju värvat... Det väl inte att säga att de slutar två trea? De kommer femma ja, Om något. man blir tippade trea, då är det väl... Jussi, ja, de för två år sedan hade du sagt... Är det guld? Det är guld. Guld är underförstått, men man måste också vara, leva i verkligheten och inte i någon AIK svart svartgul illusion av att man hela tiden ska liksom... Men, men, prestera och aldrig ha resultat. Men vet ni vad jag har lite för spaning? för Jag har, jag har faktiskt väldigt gått runt och plöjt runt och hört väldigt mycket snack liksom, när folk blir intervjuade och man ska sticka emellan och skicka upp dem hit och så Jag tycker en känsla både här ute i lokalen bland folk och också lite på sociala medier. Och liksom, det blir på något sjukt sätt mer och mer alla mot Häcken nu. Mm. Att, man, Känner att, att folk inser det? att det är Häcken som är laget att slå? Matchen mot Djurgården alla bara, oh jävlar, också mm. Samuel Gustafssons utspel som faktiskt retade upp många. – Framförallt kanske... dig Jocke. Okay. – Nej, inte så mycket. <laughs> jag, jag har vant mig vid de där. De har gjort så sen, sen de var dåliga och de har på så, de brorsorna. <laughs> eh, men men eh, alltså, alltså, det är möjligt att han vill dra igång mm. en shitstorm, men jag tror att den här gången var det inte bra att den gjorde det för det var liksom fler bara, vad fan, de jävla nu ska de hålla käften. Ja, ja, men jag har känt inte så... att det var en planerad, ett planerat utspel nej. för att skapa... Liksom, ja, men och fattar, fattar ni vad man jag menar? Att det det är då många då? som ja, vänder sig mot dem och tycker, nej nu jävlar, nu är vi trötta på er. Men det gör väl inget, de är ju överlägsna, det spelar ingen roll. Alltså, det, jag skulle säga att det är några tapp i sommar emot att de vinner allsvenskan i år igen. För att Samuel kan försvinna i sommar och sådär men får de behålla den här truppen så vinner de allsvenskan. Det är ju klart igen. Jag tänker att i avslutningen, så vi tar ett varv till när det ändå är upptaktsträff, det är en Kattfrågor och allt det här. Vi tar ett, ett varv mellan oss. Ska du köra din katt på oss också? Nej. Nej, det ska jag inte göra. Men däremot Otroligt vill jag ha, misslyckade enkäter. Jag vill ha sn guldvinnare och skyttekung. Uh, Malmö FF och Stefano Vecchia. Oj, oh, yes, hur mycket tror du han kan spela? Jag vill bara jag säger, lägga det över trycket. Liksom. Jag säger BK Häcken, Benitra -Horja. Han är ju borta i sommar. Jag ja, säger... Malmö FF också. Jag gör fan det. För Häcken kommer tappa folk i sommar. Och skytteligan. Hör här då. Det blir en dålig säsong. Man vinner på 16 mål och det gör Selkovic. Oj! Oj Ajdin Zeljkovic kliver ja, men vänta, Det här kan ni spela upp om ett år sen. Ja. Det är ju en bättre rysning än en, en vecka. Också. Jag hamrade det ut det bara för att <laughs> Alltså De är lägst odd, säger Marcus Berg och Isak Det finns ju inte en chans att någon av dem vinner skytteligan. Mm. Jag, jag tänker fortfarande. Jag har inget jävla svar. Eh, häcken vinner guld. Och Skyttekung blir... Jani, eller? Nej, jag tror fan det kan... Så här. Jag tror, när han presenteras. Eh, vad heter han? Ola Kamara. <laughs> det är så sjukt namnnytt. <laughs> Kalle, vill du komma in med en gissning på SM-guldvinnare och skyttekung? Sulle. Sull. Sulle skyttekör, SM-guld. Mjällby. Sulle och Omar Faraj Skytteliga seger Mjällby AIF får fira guldet nere i Hellevik i november. Det låter väl, låter väl som en realistisk plan. Tycker där, har jag. Facit, chatten! Ja, där har ni facit, fasit. Ska vi stänga den här butiken? <laughs> ja, det ja, det gör ja, vi fan. Det. det här var ju ett specialavsnitt. Det blir som ni förstår inget vanligt måndagsavsnitt idag. Utan det här är det ni får idag, jag tack och lov. Har det kravet att alltså, du kommer komma ett. Alltså, men det är säkert någon som kommer fråga sig. Blir det ett vanligt avsnitt mm. också? Missa inte gårdagens långa sittning med Arnold Sigurdsson som du Spångberg och jag Tapper gjorde. Den, den har fått väldigt behöver, mycket kärlek. behöver fan fler lyssna på. Det, det var obehagligt vad trevlig han var. Mm. Ja fuck Alltså, det trodde inte jag att han skulle Svår vara så sympatisk. Svårhatad numera. Mm. Ja, märkligt. Men, men, så är det. men också mer hatad För att nu kommer ju frustrationen för att han är så jävla trevlig. Stod, <laughs> så, att det, ja. så är det, men, och, och Lagavsnitten trillar på. Jag tror mm. att uh, dagens lag är IF Elfsborg från Borås. Uh, men sen så är det ett lag varje dag fram till allsvensk start. Så att det är bara haka på det tåget som heter Toto-svenskan. Tack för att ni har tittat och lyssnat på dagens avsnitt från den allsvenska upptaktsträffen. Vi ses igen på onsdag. Hej. Hej! Kalmar? Jag vet inte vad jag tycker.